Ja, men hörni, solen skiner, motorerna mullrar, det är lördag och vi ska köra den tredje dagen av Summit Racing Equipment Internationals 2026 här på Tierp Arena. Första klass ut, Junior Dragbike. Precis som tidigare dagar så kommer vi då att kvala på reaktionstid. Och vi har ju då en kvaletta som heter Martin Pettersson. Honom ser vi i högerbanan just nu. Har haft den bästa reaktionstid på 0,0065 sekunder. I vänsterbanan Frida Etting på en kvalfjärde plats i nuläget. Och vi ser en bättring från Frida i vänsterbanan. En röd lykta för Martin i höger. 800 delar för Frida gör att hon faktiskt tar ett hopp upp i kvallistan till en tredje plats. Petar ner Indy Lyrén. Just Indy som rullar fram i högerbanan här. Lyrén Motorsport från Surahammar. I vänsterbanan June Os. June just nu kval 5:a. Då ska vi se, vi har en stor bättring från June från 500 delar ner till, eller 5 tiondelar ner till 1 tiondel. Ingen bättring för Indy. Och sist ut får vi då fram Elmo Mathisen som just nu är kval 2 från Nummela, och från Nummela bor man i Finland. Bästa kvaltid och reaktionstid således än så länge 14 tusendelar. 0,01 sekund. Ingen bättring. 2200 delar. Stormar dock mot mål. Stoppar klockorna på 7.28, 158 km i timmen. Och då har vi kört igenom vår första klass här. Lördag morgon, Summit Racing Equipment Internationals 2026. Vi byter klass och då byter vi klass till Super Gasbike. Här har vi totalt 8 inkvalade. Av de 8 så har vi i högerbanan just nu kvalettan Joni Kiljala och i vänsterbanan Glenn Slattum. Norge mot Finland. Och vid Super Gasbike då har vi ett fast klass breakout. Vi ska åka så nära som möjligt 9.50. Joni Kiljala i högerbanan har åkt 9.52. Glenn Slattum med vänster 9.55. Problem för Glenn i vänsterbanan som åker innan granen är aktiverad, kommer således inte få någon tid. Där får Joni Kiljala i högerbanan och han åker 9.59. Ingen bättring mot de där 9.52 han redan hade. Men han ligger ju inne på 9.50. Där omkring i alla fall, 167 km i timmen. Nya par ut, då ser vi kval 2 i vänsterbanan. Tor Öyvind Enger Östgård från Råholt i Norge. Juha Erelehte i höger, är han från Helsingfors, kommer från Finland. Som sagt, Tor Öyvind i vänsterbanan 9.54 som bäst. Juha i höger. Har en bästa tid på 9.63. Vad ser vi här nu då? Vi ser 9.57 i vänsterbanan. Ingen bättring för Tor Öyvind. 9.49,4 för Juha i högerbanan. Nära, men på fel sida alltså. Ligger kvar på sin kval 5:e plats. Nästa par ut, Sunniva Andersen i vänsterbanan och i högerbanan Jona Holm. Sunniva som faktiskt fyller 26 år idag. Kommer ifrån Arendal i Norge. Just nu kval 7. Jona Holm är en kval 4. Sunniva i vänsterbanan.
ingen bättring. 9,88, 9,95 för Joner i höger. Vi fortsätter mata på par här i Super Gasbike. Kaj Elling-Os i vänsterbanan och i högerbanan Björnar Engeset. Kaj Elling just nu kval 6 med 9,65. Björnar i högerbanan 9,72 som bästa tid. Går undan för Kaj Elling i vänsterbanan 9,33, 194 km i timmen. Under klass breakout alltså 10,36 för Björnar i högerbanan. Och då har vi också kört igenom Super Gasbike. Det betyder att vi byter klass, då byter vi klass till Super Compbike. Dra bort 1 sekund, då är det alltså 8,50 som gäller istället som klass breakout. Här har vi totalt 13 inkvalade i klassen än så länge. Kvalet är Peter Östlund, men det vi tittar på nu i vänsterbanan är Nils Lagerlöf och i höger Manu Alarto. 8,79 respektive 8,64 som bästa tid. Vi ser 8,48 med en 6 på slutet för Manu i högerbanan. Under klass breakout alltså. 8,84 i vänster för Nils Lagerlöf. Nästa par ut, Jesper Järresten i vänsterbanan. Just nu kval 7. Linus Tröjbom Berggren i högerbanan. Ligger på en 13:e kvalplats med 9,42. Nästan 1 sekund över klass breakout alltså. Vi ser om Linus har hittat något här under fredagskvällen. Ifrån Forsbacka. Rakt och fint för Jesper Järresten i vänsterbanan i alla fall. Fortsatta problem för Linus i höger. Jesper 9,65 är en bättring med 700-ringar. 8,65 såklart, inte 9,65. 8,65. Går då från 7:e upp till en 5:e kvalplats, Jesper Järresten. Nytt par ut, Niklas Blom är i vänsterbanan från Norrköping. Bästa tid 9,41. Anders Östby höger och 9,13 som bäst. Båda två letar alltså efter 8 sekunder körningar. Det kommer vi inte från se för Niklas Blom i vänsterbanan tyvärr. Låter inte helt problemfritt heller för Anders Östby höger. 10,50, 223 km i timmen. Vi backar tillbaka Niklas Blom. Nytt par ut. Andreas Stamberg i vänsterbanan ifrån Valbo går upp mot Theodor Norling höger från Söråker. Gävle MC mot SHR Sundsvall. Kval 3 i vänsterbanan mot kval 2 i höger och här är det riktigt tajt. Vi har alltså Andreas Stamberg i vänsterbanan med 8,53 som bästa tid. Klass breakout 8,50 alltså. Theodor Norling höger har åkt 8,52. Får vi se någon bättring. 8,51 och 8,50 vid vänster respektive högerbanan. Och det är en bättring från båda herrarna. Theodor Norling upp som kval 1. Andreas Stamberg hoppar upp som kval 2. Ja, det där med Theodor Norling där, de har ju kamperat ihop Norling, Damberg och sen står Pipen Östlund som ju är på väg fram till vattnet som ju var kvalet inför det. Han var ju in och tänkte att det här blir ju en lätt match. Men Theodor Norling fick in nästa växel. Ja.
Igår hade han problem. Det var en skiftgaffel i växellådan som gjorde att sexans växel inte ville gå i. Nej. Nu verkar det ju funka alldeles utmärkt. Så Theodor Norling, och du vet vilken körning. 8-5-0. Och en sexa i och för sig. Men det där är... Ja, det finns ett fönster, men det är trångt där för pipen eller någon annan att ta sig in. Fränt. Som alltså ramlade ner från första ner till tredje plats bara på ett par där. Japp. Och då har vi kval igen. Mats Stamberg i vänsterbanan mot Filip Lundgren i höger. Problem med vänster för Mats Damberg som inte tar sig av linjen. Lundgren går ju mycket bättre kan jag tycka. Men frågan är om det räcker till någon 8.50 tid. Nej, 9.05. En liten putsning ändå. Jo. Men vad tajt är den här klassen nu. Vi har alltså 8.50, 8.51, 8.51 och sen ett litet skutt ner till 8.63. Men topp 3 där. 3 första förarna inom en hundradels sekund i stort sett. Ja, och det såg väl ungefär likadant ut i Super Gasbike. Där är det 9.50, nu är det 8.50 och sen har vi nästa steg Pro Compike ner till 7.50 så småningom. Där tror jag bara herr Östlund är den som har kört en 7.50 repa än så länge. Mikael Jensen vänsterbanan från Hirtshals, Danmark. 8.68 som bästa tid. Och som sagt i högerbanan våran tidigare kvaletta. Peter Östlund får problem. Det går rakt upp och sen... Han känner att det blev inget bra det där. Så han åker väldigt stillsamt efter högerkanten och är nog lite bekymrad. Jensen bättrar sig med 200-ringar, räcker dock inte för att förändra kvalpositionen. Ligger kvar som 6:a. Sista motorklass, eller motorcykelklass ut här i våra sportsmanklasser är Pro Compike. Och då fullt logiskt så har vi tagit bort en sekund till. Då är det 7.50 som gäller. Och nu säger jag inte att det inte gick fort de andra klasserna, men 7.50 som du brukar säga Micke, då går det fort på riktigt. Alltså det är helt galet egentligen. Det är 2 djur som gäller motorcykel. Jag skulle väl inte åka... Ja, jo, jag skulle nog vilja prova att köra det. Man kanske... Ja, det vet inte tusan. Du hade väl moppen när du var ung? Ja, den gjorde ju 45. Det var ju ett kugg drevat och ingen plugg i den. 8.31 för Wagenius. Ja, 10.27 vänster för Kasper Hansen, en bit ifrån. De har ju kört 7 sekunders repor båda de här, men tyvärr inte den här gången av någon anledning. Som, ja du, varför vet vi inte. Jens Karlsson, han åker ju sugis i den här klassen. Han åker alltså med förgasare på Hayabusa till vänster. Peter Rundström, han åker ju Honda dessutom och det verkar funka alldeles utmärkt, konstigt nog. Det är ingen annan som åker Honda i sonen. Men han är samen, han är inte med överhuvudtaget. Han har inte sett. Ja, Peter är kvaletta där i högerbanan med sina 7.51. Ja visst. Jens Karlsson i vänster just nu kval 4 med 7.94. Finns lite att hämta där. Det ser väl kanske ut som vi gör det nu. Jag tänker att de här två tar ju följe och det gynnar ju då Jens Karlsson. 7.90. Bra. Kval 4. Peter Rundström, ja, 7.87. Vi blir ju lite bortskämda på Rundström där. Nu åker han ju 3 tiondelar långsammare än innan och det blir ju som sagt, då blir man ju lite så här, jaha, var det något fel kanske? Nej. Men det var någon tillfällighet. Och det är som sagt, klockan är 9.26. Lite varmare dag än igår, men i natt har det varit kallt. Så vi har ju en, vad ska vi säga, en liten nedkyld bana eller vad man ska kalla det. Vad har vi då? Det ser ut som vi har 2 par kvar av våra 2-hjuliga fordon. Leon Weikum ifrån Tyskland. Ansbach. Japp, och sen Bosse Toselius med sin 2-taktare i högerbanan, en Kawa-maskin. Och när den funkar så går det ju riktigt bra. Tyvärr så är den nog lite känsligare än många andra. Bosse var ju faktiskt okvalificerad också, så det betyder att vi har 9 inkvalade nu i... Och han är inte sist heller. Det är Felix Sjödin som är. Felix är ju framme nu. Ja, i högerbanan. Ja, och han ska ta sig an Peter Svensson, kval 3, han Peter från Alnö. Det där är viktigt att det inte är Alnön, för då tittar de konstigt på en. Vi får tecken för Peter i vänsterbanan att slå av. Okej. Läckage av något slag förmodligen.
Ja, någonting på däcket till och med. Ja, det fortsätter strula för Felix Sjödin i högerbanan också. Ja, det är surt. Som sagt, kval 9 med 12.27 och det är ju en bit kvar till de där 7.50 vi jagar då. Jag vill inte nå. Växellådan verkar inte vara i... Han var lite morgontrött den där lådan. Han verkar inte alls vilja vara med på Felix villkor, tyvärr. Och en tid som blir jättekonstig, för han startar i tidtagningen. Han rullar ju över förbi garden och allting. Så han har ju 60. Sveriges långsammaste 60-fotare. Nej, inte riktigt. Jag har sett någon på 25 sekunder. Men den är på 15, det är klart det blir knas. Och då har vi kört igenom vår första omgång av motorcykelklasser här. När vi pratar det som vi brukar kalla för sportsmanklasser. Med juniorerna som kvalar på reaktionstid och sen kommer sätta egna dial in. Och sen har vi ju då Super Gasbike, Super Compbike och Pro Compbike som har fasta klass breakout. Kvala på reaktionstid gör även våra junior dragster-förare och de ser vi har rullat fram nu. Även här kommer vi sedan sätta dial in att köra mot elimineringar. Först ut i vänsterbanan våran franska gäst Marie Cheyenne Cameri från Montpellier. Då pratar vi för Frankrike som sagt. Ligger just nu på en kval 18:e plats. Bästa reaktionstid 1500 delar. Lite närmare åka. Han Olle Strid i högerbanan. Han åker från Järvsö. Det är inte så himla långt. Det ser till Järvsö hemifrån mig. Skidbacken lyser på vintrarna. Då ser jag dit. Han har 200 som bäst i reaktionstid. Så att... Och här har vi ju ett ruskigt getingbo i toppen, topp 4. Ja. Oj. De 4 första, de är nere på 1000-delarna i reaktionstid. Ja, och mellan kvalettan och kval 2 skiljer det 7-10 000 delar. Mellan kval 2 och kval 3 skiljer det 4-10 000 delar. Först ut som sagt Marie Cheyenne Cameri och Olle Strid, vänster respektive högerbanan. Och vi ser ingen bättring från några. Olle håller väl i hyfsat, va? 700 i reaktionstid. Tyvärr får Ludvig... Nej, tyvärr. Eriksson. Jag trodde han skulle backa tillbaka. Jag vet inte riktigt vad de gör. De skulle nog kanske ta ett litet omtag bara. Så, vi är med. Det såg ut som att han fick hjälp bakåt. Men det kan också vara en del i proceduren. Man brukar vilja backa tillbaka dem en bit för att liksom klämma ut remmen så att den går korrekt mot variatorerna eller på kopplingen som man säger. Vi ser på Billy Nilsson Elén i vänsterbanan från Matfors. Nu ska jag inte säga att jag är helt säker, men jag gissar på att det här är 2 av våra yngsta chaufförer i den här klassen. Det tror jag. Ja, Albin Eklund också är en av de yngre. Han var ju med förra året redan. Exakt, utom tävlan när man ser. Det finns ju en möjlighet att man får vara med och träna det här. Men utom tävlan så att säga. Vad har vi då? Ingen bättring för någon av dem. Vi har 1600 för Billy i vänsterbanan i reaktion. Ja. Ludvig Eriksson, det var inte riktigt på tårna, men genomför rundan väl, tycker jag ändå. Det är en tidsförbättring, 13.07, 76 km i timmen. Melvin Nathanaelsson i vänsterbanan från Örnsköldsvik. Just nu kval 6, bästa reaktionstid 200. Höger har vi Line Kangas från Lappua, Finland. Och är på en kval 15:e plats, då har hon... Alltså det är helt galet. Du är kval 15 på 700 delar reaktionstid. Jag kan tänka mig att hälften av gängen som står ute i depån, som är betydligt äldre och mer rutinerat, skulle vara lite avundsjuk om de fick byta reaktionstider med det här startfältet. Är du säker på att de står i depån, så att de ligger och sover fortfarande? Nej, de har nog varit ute och... Det är flesta gubbar som är vakna tidigt. Ingen förbättring för Line Kangas. Där har hon dragit på sig en liten rödlykta. Högerbanan 07. Och då hade vi väl redan en hyfsad, eller kliver upp till 6:e plats. Melvin Nathanaelsson. Nej, har 02 som bäst. Ja.
Men man får se Ines hon gjorde vad hon kunde för att försöka. Man får chansa lite. Ja. Jo, men man får dra på en chansning. Jag tror de har planerat 2 kvalsvängar idag och sen kommer de att börja eliminera så småningom. För att det är ett så pass stort startfält och för att hinna igenom hela elimineringen och komma ner på en vettig nivå av stega inför söndagen. Så har man gjort ett sånt schema. De klasser som är 32 bilar stega kommer köra elimineringar senare i eftermiddag. Ja. Här då Vilda Ahlgren Sandeman i vänsterbanan. Just nu kval 7. Sen har vi Pepina Kangas i höger, också från Lappva. Det kan ju finnas ett litet samband inom Kangas där. 0,12 i höger har jag reaktionstid. Jag vet inte vad Vilda fick. 0,16. Hon är kval 7 och Pepina ligger på en 14, så jag tror inte jag såg någon kvalförändring i listan. Nej. Nu så vänsterbanan, Julian Goodside från min nya favoritstad Utse-Bad Nienhagen i Tyskland. Ja, själv har jag Albin Eklund i höger och han är också från en väldigt fin svensk stad, Umeå närmare bestämt. Björkarnas stad. Absolut. Där det ska spelas fin hockey i vinter. Men det är bra. Matti Pauna, svensk guldmedaljmästare i 86 eller någonting sånt där, kommer jag ihåg. På den tiden man höll på Björklöven i hockey. Nu har man ju kommit upp sig, så nu håller de på Brynäs, tänker jag. Ja. Du känner inte till storlaget Vita Hästen du inte. Nej. Nog om det. Julian Goodside vänsterbanan, just nu kval 10. 300-ringar, ingen bättring. Och 4 tiondelar för Albin Eklund, som också är en av de yngsta i det här gänget som kör Junior Dragster. Och det finns ju ett litet spann på åldrar. Och det är också så här, Asa Latter i vänster. Jag ska inte säga att han är en av de äldre, men det tror jag han är 16. Och är i det här laget ganska rutinerad. Har gjort det här många gånger. Olle Hildingsson har inte gjort det riktigt lika många gånger som Assar, men har gjort det väldigt bra. Olle Hildingsson från Näsviken, det är också Hälsingland. Näsviken, det är ju en sån där ort där det är väldigt, väldigt tätt på racerförare. Dragracing Metropol kan man säga. Exakt. Rödlykta för Olle höger. Och vi har 2 tiondelar för Assar i vänster, så ingen bättring. Nej, en väldigt försiktig start för Assar. 7,96 däremot och 133 km/h. Stort sett identiska. Oj, ja. Och det är väl lite grann så här. Är man som är rutinerad, nu är man lagom med. Man är med i stegen, det är inga konstigheter. Man börjar fokusera på tävlingen. För det är ju också så här, någonstans måste du ställa om till att du ska faktiskt komma in på dialet. Och då måste du börja hitta in på det nu. Ture Elby vänsterbanan, just nu på en kval 13:e plats. 600-ringar som bästa reaktion. Meja Hildingsson från Valbo höger, 17:e. Och vi får en liten rödlykta för Ture i vänster. 09 för Meja. Bättring. Och ska vi hålla ett öga på målgång. Och vart hon då klättrar? Inte alls faktiskt. Hon behåller sin 17:e. Vad har vi då? Vi har Agnes Gustafsson i vänsterbanan från Jönåker. Just nu kval 12. 500-ringar i reaktion. En plats ovanför, det hittar vi Texas Enroth som ju är i högerbanan. Ja, bra med Texas Enroth, 08 reaktionstid. Då ska vi se vad de kör för tider lite grann. Det börjar bli mer och mer intressant där, för någonstans så ska man sätta dial. Texas Enroth 792, 133 km/h. Kval 11, ingen skillnad på någon av dem. Nu i vänster respektive högerbana har vi i vänsterbanan kval 2:an, Moa Agelid. Ja. De är nere på dubbelnollor, alltså nere på tusendelar. Det här är tufft. Harriet Agelid i högerbanan är kvaletta och har en reaktionstid på 3000 delar av en sekund. Moa vänsterbanan också 3000 delar, men det skiljer 7-10 000 delar här. 0,0031 respektive 0,0038. Ja, det måste ju vara möjligt att repetera för de här två nu och göra exakt likadant. Men jag vet ju att de gjorde det under gårdagen i någon av rundorna. Här drar båda på sig en rödlykta. Och det är väl kanske ingenting som är förvånande. Utan här vill man ju försöka om möjligt putsa. Och då måste man chansa lite grann. Ja.
Jag har 8.04, 130 km/h för Harriet i högerbanan. Jag tänker på tid och hastighet. 12.99 vänster. Så då skiljer det nog lite grann emellan bilarna. Då är det mod B och mod, alltså och modified 8.50 eller 8.90 respektive 7.90. Nu tänkte jag säga, det har vi. Vi har en Junior Dragster kvar. En i Vassankar i höger. Som ju är kval 9. 0-2 i reaktionstid den här rundan. En liten bättring. Bra. Med en tusendel. Ja. 8.64, 120 km/h. Då höjs volymen betydligt när vi byter till våran supercar-klass. Där vi alltså har slagit ihop 3 stycken klasser. Vi pratar Super Street, Super Gas och Super Comp. 3 olika klass-breakout. 1090, 990 och 890. Här har vi totalt 17 inkvalade. Och det är bra. Det är lite smart på något sätt att man har slagit ihop de här klasserna. Det finns ett litet dilemma. Det är att man har olika tid på granarna. 04 eller 05 i den här vandringen av gula lysen. Så det här kan ha ställt till det lite grann för vissa. Samtidigt så får man väl kanske gilla läget bara. Vi gör en bra tävling och sen får vi ta det för vad det är. Precis så. Vi ser i vänsterbanan kval 15 placerade Kevin Danielsson. Ifrån Åland. Janne Hyvönen, han är från Finland, så de här förstår ju varandra kanske. Pratar man finska på Åland? Det borde man väl göra? 890 är det åtminstone för bägge de här bilarna. Då åker man mot samma index eller mot samma breakout. 906 i höger för Janne. Ja, lite problem med vänster va? 973. Han har kört 917 så det var ju inte... Det här blir jag lite förvånad över faktiskt. Ossi Oikarinen ifrån Finland med den här Camaron. Han brukar dominera i Pro Street. Och nu åker man alltså 990. Det känns ju som att man åker på 4 cylindrar och ingen överladdning. Typ så. Var ju otroligt bra förra året tror jag här var. Ja, han kunde ju ställa klockan efter när 760 tiduret som alla strävar efter i Pro Street. Mikael Kalin i vänsterbanan, bästa tid 994. Ja, Micke Kalin har ju det är en halvny bil för honom. Den Camaro 70, det är lite mer racerbil än den förra. Då åkte han en Flonkans Camaro, eller Corvette Z06, helt hysterisk. Och så Oikarinen kör mot 990, går mål på 986. 962 för Mikael Kalin i vänsterbanan. Ja, då har han skruvat på laddtrycket där. Micke Kalin. Han är ju också en ganska rutinerad herre. Det här är ju i Prostock för några år sedan. Och innan det så körde de ju allt möjligt. Competition och allt vad det var. Så han är ju en sån här som aldrig slutar riktigt köra racerbil. Någon som aldrig slutar köra heller i Supergas är väl Christer Uhlin? Ja, han har nog varit med. Undrar hur många runder han har. Alla känns det som. Stefan Andersson är från Borlänge vänster. Båda går mot 990. Kolla Christer Uhlin 9908. Men det räcker bara till en tredje plats. Jag är inte förvånad att Micke Nilsson ligger där uppe i toppen. Och jättekul att se Marcus Andersson som ju står i högerbanan. Det är kval 2an, Marcus Andersson. Som ju är typ, jag tror han har fyllt 18 och skaffat körkort. Också en produkt ifrån det här åka racerbil från det att man är 8 år. Jag har följt Marcus Andersson sedan hans första, jag ska inte säga spadtag, men första gaspådrag. Problem i starten för Micke. Eller för Marcus. Här är det Micke Nilsson repeterar. Inte dock en förbättring. Han tappar 5000 delar. Marcus Andersson får problem på startlinjen. Så ställer sig lite på tvären. Trots det så kör han 982 mot 990. Jag tror att det där var Micke Nilssons tredje 890-körning. Ja. Alltså han är så grymt duktig på att ställa bilen och åka de här indexklasserna som de... Och gör han inte det, då kan han dubblera. Då kan han åka Super Pro 1 i rätt vad det är också. Det är inget svårt. Nej, han gör ju det den här helgen också. Är med i Super Pro 1. Ja, precis. Ja, han är inte bara duktig, han är orimligt duktig.
Ska vi se, Erik Jansson då från Östervåla, han har inte så långt hit. Och så ska vi se om han lyfter elegant på framtassarna med Chargen i högerbanan. Han har ju brukat gjort det. Mer franska besökare i vänsterbanan. Lite försiktigt där. Ja, Clement Dubois i vänster. I front mot Dragster. Och 82, lite för kvickt under Class Breakout. Samma för Erik Jansson, 9,77 mot 9,90. Det är ganska grovt i inte riktigt 2 tiondelar, men 1300-ringar. Och vad har vi nu? Vi har utav 17 inkvalade så är det 12 stycken som är nere på 9 tider, alltså 8,90 eller 9,90. Lina Andersson är i vänster. Vi var inne på det här med Näsviken och racerbilar. Hon är också från Näsviken. Både Lina och stora syster Vilma. Och sen har vi ju team crewchefen Niklas. De har ju härjat lite grann på banor runt om i Sverige / Europa. Sen har du ju Fagerström ifrån Näsviken och sen Fanny Andersson ifrån Näsviken. Det finns en hel del. Med tanke på kapitan så är det, jag kan säga att nyser du i Näsviken då du passerar skylten. Var det försök till ordvits det där också? Ja, det vet jag inte. Om du nyser i Näsviken. Ja, vi drog på en liten göteborgare på morgonen. Drar på gör ju Erik Helander i högerbanan med Camaron och sen kommer Lina Andersson efter. De har haft jätteproblem med någon så här time relay historia. Och det blir nog inte bättre nu. Nu åker hon dessutom, drar hon på sig någon form av fail stage. Jag vet inte, hon får nog inget godkänt tidkort på det där och vi ser att de diskuterar lite grann. Ja, hoppas på att det reder ut sig. Ja, det är tråkigt det där. Man får försöka ta de chanser som ges. Och ibland så vill det sig bara inte. Det spelar ingen roll hur mycket man vill så ja, det blir inte riktigt bra. Masken Karlsson är från nu med vänsterbanan. Thomas Hägg i höger från Kramfors. De här har också gjort det här några gånger. Och i samma bil dessutom. De här är ju snudd på... Ja, men ingen av dem... Jag ska inte säga att de gör det särskilt bra, men de är långt ifrån. En över och en under. Tror du Thomas Hägg är ensam att köra mot Superstreet Ja, Breakout också? det kan tänka. Då är det 10,90 väl? Väl, nog där. Och sista par ut i supercar-klassen ser vi vänsterbanan Roger Lindblad i sin Austin Bantam 32. Exakt. Och jag gillar ju det här konceptet att åka Ford Cortina. De är ju snygga de där bilarna. Mats Nordin är från Njurunda i en kopparfärgad Ford Cortina. Och sen lite extra touch med blå bakruta. Ja, just det. Det blir ett par hästar extra. Ja, men det tror jag. Och har man så det bra siffror, då är det nästan värt flera 100 hästar. Vinglar lite grann och det kan också vara så att varje gång han växlar där, det ser lite så här svajigt ut. 9,76 för Nordin. Ja, 9,20 för Lindblad i vänster. Exakt. Och så går vi in i stock superstock. Jag tänker då lämnar jag över till Krille för han tittar på alla de här stockbilarna igår och då måste han få fortsätta att göra det, annars så blir han lite gramse. God morgon och välkommen. Tack så hjärtligt. Nej, gramse blir jag definitivt inte, men jag gillar ju stock superstock. Det är en klass som tilltalar mig. Vad sa vi igår? Stock superstock i svenska betyder åka på bakhjulen. ja, lite så. Erik Persson i vänsterbanan. Ja, och vi har Leo Jansson med den lilla Mercury Kometen som jag tycker är en spännande bil. Vi kollade ju på de här igår morse också och då såg vi att det var inte så många bättringar på morgonkvisten. Nej, men däremot igår kväll så var det en väldig massa bättringar. Här får vi se Direkt förbättringar, ja. Erik Persson åker 8,42. Däremot inte då för Leo som tappar en del där. Nej, det var lite spännande måste jag säga igår där det liksom bröt om ganska ordentligt i kvallistan på sluttampen där.
Men som det ser ut just nu då, när vi har Johan Stam där framme på vänstersidan, Thomas Paulsson med Novan, så är Lasse Nyberg kvaletta och Lasse Bodén kval 2. Det är ju samma team, de teamar ihop de där två. Jonas Bengtsson är 3, Björn Bondesson 4. Men vi tittar på Johan Stam som lämnar linjen lika snyggt varje gång faktiskt. Ja, rakare nu på morgonen än vad han gjorde igår eftermiddag i alla fall. Paulsson stannar klockan den här gången på en förbättring. 11.23. Tar det upp Paulsson någonting då i kvallistan? Nej, han är inte uppe i riktiga toppen än så länge i alla fall. Amanda Holmqvist, Pontiac Firebird och Carla Pitot som faktiskt fick en ny växellåda under natten till igår. Det gjorde ju susen. Det gjorde susen, jajamensan. Carla Pitot som har ett index då i D-stock Automatic 11.55 och åkte en 10.68. Och det tar upp henne en bra bit upp. Kan hon då förbättra 10.68 den här gången, Carla Pitot? 10.66, så ja. Och vi har Amanda Holmqvist i vänsterbanan, kapar en 10-del tror jag till 10.55. Så ja, då går det fort idag alltså. Då har vi väder, då har vi bana idag. Och vi har Sebastian Johansson i sin Firebird i vänsterbanan. Och mitt moparhjärta sätter igång lite extra med Fredrik Frisberg och Sport Fury 64 där. Klassad i A-stock Automatic. A, det innebär att en stor jäkla maskin och jag skulle gissa att det är en Max Wedge i den där. Det stämmer. Vad hade vi på Frisberg igår då? 10.13 åkte han på ett index på 11 blankt. Och kapar där. Jajamensan, 10.09 åker Fredrik Frisberg. Och nu börjar jag fundera på om vi inte börjar möblera om lite grann i listan. Uppe i, inte den absoluta toppen för de har vi inte sett än. Men om vi går ner runt 8, 9, 10 Ari Körke, Per Fagerström. Ja, vi har Carla Pitot nere på en 14:e kvalplats än så länge då. Jörgen Lindgren, Julle i Impalan. Väl R62an som åker liten motor manuellt växlat. Tony Åberg i vänsterbanan, han åker Camaro Cab. Lite udda bil i sammanhanget faktiskt att välja att åka med en Cab. Men det kan vara fördelaktigt med tanke på vikten emellanåt om man hamnar precis som man har 2 klasser man kan välja mellan där. Ingen bättring i någon av banorna såg vi. Nästa par ute, Yrje Vallius i vänsterbanan. Och vad som förvånar mig lite granna, Pia Lindström i högerbanan. Inte bättre än kval 27 just nu. Men har åkt under index, ja det har han. Han har åkt en halv sekund under index och då är du inte bättre än kval 27. Nu är det riktigt tajt i stock, superstock måste jag säga. Jag tror att vi kommer få se en bättring här i alla fall. Ja, kollar du den gode Yrje så håller jag ögonen på Lindström. Oj, jajamensan, tar bort 2 tiondelar och stannar klockorna på 10.35 nu och tar sig upp hela vägen till en 22:a kvalplats. Ja, nu har det riktigt börjat tajta till sig i stock, superstock måste jag säga. Ja, Yrje, ingen bättring i vänsterbanan. När vi ser Kjell Eriksson i vänster den här gången, sin Dodge Dart från 68. Och Kjell Gisslar som numera åker en skeva Camaro sedan ett antal år tillbaks. Och automatväxlat. Ja, Kjell Eriksson i vänsterbanan och 10.69 på sitt 11.70. Titta vad snyggt de lämnar, men sen gungar det till ordentligt för Kjell Gisslar en liten bit ut där. Jag tror jag att han tappade tid. Jag tror inte vi kommer att ha någon förbättring på honom. Jo, det har du faktiskt. Även för Kjell i vänsterbanan. Jag trodde faktiskt att när Kjell Gisslar gungade till så pass vad han gjorde. Det var ordentligt vad han for iväg höger under en kort stund där. Då har vi kval 2 numera. Han var kval 1. Lasse Bodén ifrån Hudik med manuellt växlad Ford Fairlane. D-stock. Manuell. Arto Solopoisto åker i B-stock manuellt även han.
Då kan vi räkna att Bodén i högbanan har åkt 1.16 under sitt index och räcker alltså till en andra plats. Så 1,16 sekunder under och då räcker det inte till en första kvalplats, men den kanske kommer här. Ja, Arttu Sulpo i vänsterbanan alltså från Mentsele. Kval 7 just nu. Ingen bättring för honom. Lasse Bodén, nej, ingen förbättring för Lasse Bodén heller. Och då kommer Rick McCann. Ja. Det kan vara från 84. Och Lasse Nyberg då, den andra utav det här Hudik-teamet som är kvalettan, kval 2. Det innebär att Lasse Nyberg nu, eller han är kvalettan. Den tog han sent igår kväll. Det var väldiga omflyttningar i Superstock igår kväll. Ja, Rick McCann i vänsterbanan har åkt 9.77 på sitt 10.50. Index, ja. Och vi kan ju se index för respektive bilklass på scoreboarden där nere. Nyberg med framhjulen hängande högt upp. Åkte en 10.02 igår. Kan han förbättra ytterligare lite grann? Jajamensan! Lasse Nyberg åker 9.99. 9.99 och där satt en 9 faktiskt. Från det här gänget som åker med Ford FE-motorer uppifrån Hudik. Ja, då befäster han sin kvaletta-position rejält där alltså. Nästa par ut, där ser vi Bosse Rangmebro i vänsterbanan från Eskilstuna. Som har varit inblandad väldigt mycket i dragrace, men har inte kört på ett tag. Men köpte sig en stockbil förra säsongen tror jag det var, att börja åka. Och så har vi Anders Lind med GTO som vann den förra tävlingen i Superstock. Anders Lind, väldigt nära men ingen förbättring på Lind. Men bättring för Ragnebro i vänsterbanan. Ja, okej. Flyttar du upp Ragnebro någonting, han är kval 9 just nu då. Jonas Bengtsson vänsterbanan från Falun, han åker i en blå Camaro. Ja, Stock Automatic brukar lyfta framhjulen väldigt högt trots att när han åker i stock är begränsat till 9-tums slicks, men brukar få upp framvagnen rejält ändå. Och så har vi Torbjörn Lås ifrån Vansbro. Fina hjullyft där i vänsterbanan från Bengtsson. Det är alltid alltså. Jag är imponerad på det där. Superstockarna får ju åka med lite bredare bakhjul, men stock är begränsat till 9 tum. Men för Jonas Bengtsson så räcker det ändå. Han kapar 400-ringar. 400-ringar, så. Petar ner Lars Bodén på andra platsen ner till tredje och snor åt sig andra platsen själv. Så där kom Bengtsson in, ja. Just det. Ja, då har vi en bil emellan Hudik-teamet där då. Lasse Nyberg med 9 sekunders körning. Jag ska se, det är fullt med superstockare här i tunneln, så att vi kan nog få se lite fler förändringar i listan innan vi är färdiga. Det gillar vi. Det fanns en tid när det är 29 bilar. 29 bilar inkvalade i Superstock. Så precis som vi pratade om tidigare, att det här blir en 32-bilars stege. Och då kommer de också ha en elimineringsrunda här ikväll. Innan vi stänger banan för kvällen. Och det är så tråkigt att vara utslagen redan på lördagskvällen alltså. Ja, så är det. Man kan också se en fördel. Det gjorde vi för 2 veckor sedan. Det var att man får sovmorgon dagen efter. Ja, så är det. Men det är såklart, är man här så vill man vara med och köra, så att det är givetvis tråkigt. Nästa par ut, Henry Jalava i vänsterbanan från Somero i Finland. Och vi har Anders Holén. Kval 6 just nu med Pontiac Firebirden. Han åker, bägge två åker manuellt nu. Jag tycker att det är en liten extra dimension när man åker manuellt. Och får vi någon som åker solo så ska vi faktiskt passa på att njuta av att höra en Superstock-förare behandla en manuell växellåda. För du är ju tvungen till att ha H-skift, mönster och hela den biten. Som det låter stock och superstock, då får man göra lite mer med bilen. Men det är fortfarande i princip standardbilar. Gå gärna en sväng upp i Superstock-depån. De står allra längst upp i depån. För det är ju dessutom så snygga bilar. Det är nästan som att de står på museum allihopa.
Anders Hållén, kan han förbättra 10.24 där i högerbanan? Henry Jalava som sagt i vänster har åkt 10.72. Repeterar där och en liten bättring med 700 för Henry Jalava i vänsterbanan. Så förändrar det någonting när han blir kvar på 19:e kvalplats. Och här får vi en bil som blir inkvalad nu. Hoppla. Stig Ottosson som vi har i vänsterbanan lämnade området igår kväll. Okej. Och det innebär att då får man besikta om och så stryks den gamla rundan. Och så har vi Tommy Leindal, den gamla Prostock-legendaren i högerspåret. Numera åkandes i stock Superstock med sin Plymouth Duster 73, klassade F Stock Automatic och framhjulen högt upp. Och det är faktiskt lite svårt, kan man inte tänka sig när man sitter bredvid, men det är nästan läskigt när du åker länge på bakhjulen. För du ser inte banan, du ser bara himmel. 11.07, det är alldeles i närheten av vad man brukar åka Tommy Leindal. Vad hade vi? Stig Ottosson, han tar sig in på en 28:e plats i kvallistan. Utmärkt. Och det innebär alltså att då har vi 30 bilar inkvalade, va? Jajamensan. 30 bilar inkvalade i Stock Superstock på Summit Racing Equipment Internationals. 2 stycken som vi alltid får räkna med en bra bit upp har vi där framme nu. Björn Bondesson på vänstersidan med sin välkända Chevelle och Per Fagerström med sin Camaro kommer från Näsviken. Som vi var inne på här tidigare. Dragit sig med Näsviken, ja. Bondesson som sagt just nu kval 4. 10.13 som bästa tid. Per Fagerström på kval 11:e plats just nu. Men om vi tittar på Bondesson då, han har ett index på den där B-Stock Automatic-bilen på 11.25, har åkt 10.13 och framhjulen så högt upp, snyggt som det brukar vara när de här bilarna är ute. Och jag njuter av det. Jag njuter av långa framhjulslyft. Bättring för Bondesson. 10.05 tar upp honom till 3:e plats. Ja. Och nu har vi Lasse Bodén nerflyttat till en 4:e kvalplats. Det händer grejer under den här kvalomgången i Stock Superstock. Då ser jag i vänsterbanan nu. Ari Körke i vänsterbanan, som sagt. Kval 10, 9.11 som bästa tid. Åker i Superstock, han får alltså åka med lite bredare slicks. Han får åka med valfritt insug som får plats under originalhuven. Och valfri kam. Och det är ungefär vad man får göra jämfört med stock där du i princip inte får röra överhuvudtaget. Nej, Mattias Färm är det som åker Mustang Mach-1. Även han, bägge två de här bilarna brukar ha framhjulen hängande en bra bit upp. det är väl 2 av de som åker lägst ET i klassen också. I stort sett. 9.44 åker Mattias Färm med sin Superstock T. Det är en hyfsat liten motor. Jag vet inte vad det kan vara för maskin i den. Ja, det är 9.11 som bäst, som sagt, för Ari Körke i vänster. Inte nu längre, 9.08. 9.0 och imponerande, han förbättrar och det gör även Mattias Färm till en 9.42 och tar sig in på en 5:e kvalplats där. Och där var snubblande nära att Bodén åkte ner en till. Ja, då lyfter vi på hatten och tackar klassen Stock Superstock för den här kvalomgången. Så när vi lämnar Stock Superstock så kan vi konstatera att Lasse Nyberg är kvaletta, Jonas Bengtsson 2, Björn Bondesson 4, Björn Bondesson 3, Lasse Bodén 4 och Mattias Färm 5. Bodén alltså från kval andra ner till kval 4 här på en kvalomgång. Men det är tajt där i toppen. Och då talar vi om toppen liksom, ja. Så blir man nedknuffad. Så, ja, spännande, kul. Vi åker i klassen Street. Där vi har ett fast breakout för klassen. Lite liknande som var det superklasserna på 860. Just nu så är det Magnus Johansson. Just det, igår kväll åkte Magnus Johansson med Pontiac GTO en kanontid. 86009. 9 tiotusendelar alltså ifrån den perfekta körningen. Och 10 tiotusendelar ifrån att göra en breakout. Så det, vad nära, vad nära. Vad har vi där framme nu? Vi har Bjuckturbon. Ari Remal
från Klaukala, Finland. Och Svein-Olof Aringskog ifrån Skutskär. Han har haft ett par vådliga turer, Sven-Olof, med den här gröna Camaron. Drar vänster även nu. Och, ja, men då håller vi ögonen på kvaltvåan, Ari Remal då, men det är 8.66, 248 km i timmen. ingen förbättring där. Den ser väldigt svårkörd ut, den där Camaron som Aringskog. Aringskog har, det är någon form av bekymmer för honom. För det är 2 bilar som, om vi går tillbaka ett antal år, ingen någonsin hade trott skulle bli dragracingbilar. En Volvo 142 är det, ja, just det. Och en Cadillac 59. Men här är de, och det är alltså kval 3, kval 4 bredvid varandra här. Anders Brännström med 142an är 3 och Kristin Mathisen är 4. Och tittar vi alltså på toppen på den här listan, vi vet att vi har breakup på 860, då har vi 860 på Magnus Johansson, 861, 862, 863 och sen kommer det 863, 864. Det är jäkligt tajt alltså. Ja, jag tror alltså att de här var meningen att bli dragningsbilar när de kom från fabrik. Nej. Bekymmer är för Brännström, men vad gör Kristin den här gången? 8.61! Med en 8 på slutet. Men, och det tar henne in på vad då? En andra plats. Andra kvalplats. Vi väntar på Brännström där. Andra kvalplats med en Cadillac 59. Unbelievable skulle jag vilja säga. Och det är tajt där nu. Kval 2, alltså Kristin Mathisen 86182. Kval 3, Ari Remal 86197. Det skiljer alltså 15-10 000 delar mellan kval 2 och kval 3. Nytt på rut i vänsterbanan kollar jag på Mikael Svensson ifrån Furuvik. Han åker med en röd Corvette. Och vi har Andreas Rud som åker Malibu herrgårdsvagnen. Kommer från Rakkestad i Norge. Kval 8 är han just nu. På en bästa tid på 8.72 kan han ta bort en tiondel lite sådär bara. Jo. Jag brukar säga lite mindre frukost. Yeah, sure. Mikael Svensson, som sagt, vänsterbanan 8.95 som bästa tid just nu, kval 10. Finns en bit ner, alltså 3 tiondelar ungefär. 8.60. Eller för att vara exakt 35. Och sträv på det. Vissa dagar, vissa timmar kanske. Och ser ut som det gick lös lite där för Svensson i vänsterbanan. Medan Andreas Rud, en 68 den här gången, förbättrar lite granna. Kval 7 på det. Nu har vi 8.60 tider ända ner till 8:e kvalplats, ja. Ja, och då får vi då fram, vi ska inte säga dominanten, men han som stämde i bäcken igår. Ja, och gjorde det väl med besked i högerbanan. Magnus Johansson med den här låga, slika Pontiac GTO. Och i vänsterbanan ser vi Martin Häggström. Volvo 144. Var har vi dem någonstans? Magnus Häggström har vi på en 5:e kvalplats. Jag har åkt en 8.63. Och så har vi då Magnus Johansson. Alltså vi har breakout i klassen på 8.60. Han åkte 8.60.09. Det Jag ska inte säga att jag vet, men jag tror att han har åkt bättre än så tidigare. För det är ju mer regeln än undantag att han brukar åka sina... Han är ofta uppe i toppen, så långt törs jag säga. Han är ofta uppe i toppen. Och inte bara i kval, utan sen när det blir tävlingsdags, elimineringar, så är han också mycket duktig. Nu åker mycket tävlingar också, flitig på de flesta banor. Martin Häggström, alltså vänsterbanan från Lit. Vad gör Häggström där? En breakout
breakout och en breakout även för Magnus Johansson den här gången. Alltså under 860 Ja, breakouten för klassen. Undrar om de hetsar varandra lite grann att åka breakout. Eller också så är det så att man jagar nu för att se hur resten av dagen kommer att bli. Det är ju så att varje morgon vi kommer ut så kommer vi ut till en ny bana. Alltså den ligger på samma ställe och den ser väldigt likadan ut. Men det är skillnad på banan alltså efter en natt. Ja, Och dessutom vi vet vi att jag har preparerat lite grann. Det jobbades med banan igår kväll och vi hade också i morse en ordentlig genomkörare av banan. Så det blir förändringar och då gäller det att vara med i matchen. Det förstår vi när vi håller på och snackar om 10 000 delar. Då gäller det verkligen att veta vad som händer. Tindra Eriksson, Macketta, kvalsexa just nu på en 8.64 och stannar klockan den här gången på en 8.55. Vi hade en breakout där också. Då fick vi en avslutning där med 3 bilar som åker under breakout. Så när vi lämnar streetklassen, 860-klassen. Magnus Johansson kvalettan fortfarande på 86009. Kristin Mathisen 861, Örje Remal 861, Anders Brännström 862, Martin Häggström på en 5:e plats på 863. Vi saknar ett par stycken också i klassen. Jag har märkt till att vi såg Thomas Hauge här framme och gick bland annat. Honom fick vi hjälpa av banan igår. Just det. Innebär det att det är färdigkört för helgen eller innebär det att han är tvungen att stå över den här rundan? Det är frågan det. Nu står han ju framme på plattan dessutom, ser vi. Just det. Ja, och det vet jag varför. Därför att far, Kjetil Hauge, den gamla legendar, det där kan vi snacka om en legendar faktiskt. Kjetil Hauge som var otroligt med och fightades med en brostockbil för väldigt massa år sedan. Har nu faktiskt köpt tillbaka sin bil. Motor från ett håll, bil från ett annat håll. Och nu är den uppsatt precis som det var då med Ford Hemin och Lenko och grejer. Han har inte gjort det enkelt för sig att åka i den klassen som vi åker nu. Det är nämligen Pro Street. Då åker vi 1 sekund snabbare breakout, 7.60, och det är den här klassen som kanske brukar vara den absolut tajtaste när det gäller kvalet. Just nu leder Fredrik Gravningen på en 7.60 och 7 efter. Renate Rosén är 2 på 7.60 och 9 efter. Anna Knutes är 3 på 7.62. Trine Fossum 4 på 7.62 och Maurits Råberg på 7.63. Men ni hör det, om man ska vara riktigt ärlig så brukar det vara ännu tajtare så här dags när vi har haft faktiskt kval i 2 dagar för sportsmanklasserna. Vi körde ju en torsdagen helt och hållet för sportsmanklasser. Och igår då började vi köra Europamästerskapsklasserna också. Och idag har vi den sista kvaldagen. En puff ser vi i högerbanan för Jerry Hellström. Japp, och så är vi framme dessutom och släcker lite grann för gasarbranden. Vad gör Kjetil Hauge då? 7.6027! Ny kvaletta, Kjetil Hauge. Det här bevisar bara att gammal är äldst, för den bilen är verkligen ingen lätt bil att åka breakout racing med. Men en ny kvaletta, Kjetil Hauge 7602, ja det är ju makalöst. Ja, det är ju norsk dominans i... Ja, det är norskt i toppen så det heter duga. Kjetil Hauge kvaletta, Fredrik Gravningen 3, Renate Rosén. Fredrik Gravningen 2, Renate Rosén 3. Och så har vi första svensk med Anna Knutes. Och sen kommer Trine Fossum som 5 där. Så att, brutalt. Ja. Vi är överkörda av norrmännen. Vi backar tillbaka, Jerry Hellström. Med den mycket snygga skeva 55. Men han fick en puff och lite förgasabrand där. Emil Johansson åker Volvo 142 på vänstersidan. Kval 16 på en 809.
Och så har vi Stefan Bjöns från Söderberke. Tävlar för Färnäs, men Söderberke har vi där uppe alldeles bredvid. Vi har... Vid Gränges? Ja, okej. Skönt att vi har en geografi-S här bakom oss. Ja, jo, men så är det. Det här med kartor är inte min starka sida där, kan jag säga. Vi är duktiga på olika saker allihopa utom jag. Emil Johansson i vänsterbanan, Volvo 142 från Eskilstuna. Det vet jag vart det ligger i alla fall. Det är skönt. Ja. Eh, Björns då alltså en 765. Räcker till en 9:e kvalplats i den här stenhårda Pro Street-klassen. Men Stefan Björns har det i sig. Och i bilen. Kan han putsa av, men frågan är om han rår på så långt upp som Kjetil Hauge och Fredrik Ramningen. Kvaletta, kval 2 just nu. Båda de här kan och har åkt 760 tidigare, så att inte den här tävlingen, men historiskt. Emil Johansson har ju fått återvinna i alla fall, åker 790 nu, 279, kapar en tiondel. 771, ingen förbättring på Stefan Björns där. Och så har vi Ulf Rapp från Ålberga. Ja, han... Alldeles utanför Åby, va? Ja, det ligger en bit norr om Åby numera. Okej. Men han var ofin och flytta från Åby faktiskt. Ja, det är hur man beter sig. 8.00 har Rapp åkt än så länge med den där tämligen nybyggda bilen. Peter Trång har vi i högerbanan och åkt 770. Och då är det så att även om han tar precis en tiondel, jag tittar på, då kommer det i alla fall inte att räcka. Trea blir det om man tar precis en tiondel. Ja. Jag får hoppas att Ulf i vänsterbanan kanske får till startförmågan lite bättre nu och kan åka en 7:a. Jag har haft lite problem med starterna. Det rullar ju över även där, men sen bär det iväg fint. Och har vi högre upp på Peter Trång. Trång där, en 774. Det är ingen förbättring för hans del. Vad hade vi på rappen? Ja, det är 817, men alltså sluthastighet 302 km i timmen. Men han har ju en 60-fot på 1,63, så det är ju, kommer han bara iväg så kommer den här bilen absolut gå en 7:a. Och det är bara den där. Det är bara det. Det är så enkelt allting. Något. Nej, absolut inte. Men... Då ska vi se här. Vi har Renate Rosén nu. Numera nedflyttad till en 3:e kvalplats i vänsterspåret där. Har en 7609. Och sen har vi Christian Salemark ifrån Umeå med Toyota Supran. Ännu mera björkarnas stad. Umeå alltså. Den bilen gled jag förbi depån i förrgår kväll. Fantastisk bil. Otroligt snygg bil alltså. Även när du lyfter av huvud och sådana grejer. Jättefin. Renate Rosén Skinne. 7609, bara kval 3. Ja, uppe i toppen börjar det se ut som vi är vana att se den här. Men precis. jag måste säga att det är liksom lite längre ner där så det har inte riktigt tajtat till sig där. Men jag tror att det kommer nu så om du tittar på vilka som kommer på väg fram. Ja, 10 av 17 i alla fall nere på 7-6 tider. Och det är ju någonting vi gläds över. Problem för Christian i högerbanan, men vänster då för Renate. Skinne. 763. Ja, nej. Nej, det hade ändå räckt till en kval sjätteplats. Ja. Om hon inte redan var 3, vill säga. Ledare utav serien är DRS. Lars Berglund framme på den vänstra sidan. Kval 764. Trine Fossum i höger. Just det, Trine Fossum som kör den här Camaron som
Far härjade i competition med och laddade massor med lustgas. Nu åker Trine Fossum i Pro Street och laddar lite mindre lustgas. En liten dutt lustgas är det såklart. Om vi är från Fannrem, då åker vi med lustgas. Det är sen gammalt det. 7.62 som bästa tid för Trine i högerbanan. Och hon jagar ju närmast Anna Knutes som också åkt 7.62 och ligger på en fjärde plats. Det skiljer 26 000 delar mellan de där. Så att ja. Det är väl bara att lösa. Bägge två här har definitivt potential att vara högst upp faktiskt. Vi har läckage från Lars Berglunds bil i vänsterbanan tror jag. Därmed en solo för Trine. Ja. Går lite vänster men 7.63. 7.63, nära 7.62 som hon har åkt sedan tidigare. Snyggt uppmärksammat av våra starters där på plattan som såg att det var vätska bakom Lars Berglunds bil. Och man kunde ge tecken för honom att slå av innan man skickar iväg honom. Ja, för det kan utvecklas till en katastrof om du har ett läckage som på vägen upp under den här enorma accelerationen vi talar om hamnar under ett bakdäck. Jag menar det, eller på bägge. Det är fullständig katastrof. Snyggt jobbat. Vi har några par kvar här i Pro Street. Vi kommer att få se när vi har städat upp och snyggat till där framme efter herr Berglund. Så kommer Kert Orosar ifrån Estland, Litauen. Estland. Estland. Tallinn. Och Angelica Larsson från Färnäs. Det har jag mer koll på var det ligger. Ja, Kert och gänget, de fick ta en skaplig resa i förrgår och åka till Avesta och hämta delar. Ja, okej. Det var lite trasigt. Så först ifrån Tallinn och hit. Och sen till från Tierp till Avesta. Men de hittade delar. Jag menar, det är ju inte världens enklaste bil att åka dragracing med. Det som de åker. Avesta kanske inte riktigt, jag tror det är Krylbo. Ja, men det är väldigt nära varandra. Ja, men det var ju gänget på PPF där som hjälpte dem. Okej. Okej. Var borta och pratade med dem igår. Men de gillar ju att åka buss, åka bil och grejer. Så att, och båt åker de också. Oerhört trevliga, så har ni vägarna förbi så gå bort och snacka med dem. Ett glatt gäng. Det verkar som att vi backar tillbaka lite extra så vi kan väl bjuda på lite musik så länge medan vi inväntar fler körningar.
Ja, men jag hör kulsprutekonversationer mellan det mycket duktiga saneringsteamet där ute. Som faktiskt en hel del, det har varit en ganska rejäl sanering efter herr Berglund där. Men jag ser att nu är man i någorlunda slutfasen av den, men då vill jag passa på att säga det. Ni vet att det händer massor med grejer på baksidan av A-läktaren. Bland annat så är ju Speed Group-bussen där som man kan besöka, och då, där har man möjlighet att vinna biljetter till årets sista dragracing-tävling här på Tierp Arena den 25 till 26 september. Du har dessutom möjlighet att vinna en helikoptertur för 4 personer. Det är ju så vi har möjlighet här att åka med Roslagens helikopterflyg och se den här fantastiska anläggningen ifrån ovan. Och normalt sett 600 kronor per person. Det vet jag att det är många som har sagt att det är väl värt pengarna, för det är jättefränt. Men man har alltså möjlighet att vinna en helikoptertur för 4 personer. Det är bara att glida ner till Speed Group-bussen där liksom centrum för alla tävlingsaktiviteter är. Vi har även Kids Fun Zone med hoppborgar och grejer. Man kan köpa ett dagsband och vara med och vinna ett dagsband helt gratis. 4 hoppbandsvinnare lottas ut idag och 4 imorgon. Och det är också såklart vid Speed Group-bussen på baksidan här. Sen vet jag att det finns massor med olika käk. Längst in i hörnan där ligger Food Court och Beer Garden, och vi hittar som vanligt tacosbok och Dagens husman. Och Dagens husman är krämig kycklingpasta eller klassiska pannbiffar. Det tycker jag det är viktigt, för mat behöver vi ha. Det finns också NEH Pop-Up Shop bakom A-läktaren. Och där finns det någonting som kallas för Gladiator Collection, Last Gladiators. Det är en riktigt exklusiv kollektion med kläder som hyllar hjältarna inom svensk och europeisk dragracing. NEH Pop-Up Shop på baksidan här. Men som sagt var, det finns definitivt möjligheter att göra allt möjligt spännande. Till exempel då att vinna en biljett till Speed Event Finals, som är den sista dragracing-tävlingen för säsongen här på Tierp. Det är alltså finals för EDRS, den europeiska dragracing-serien för, ja, vi kallar det för sportsman-klasserna. Alltså de som är alldeles under Europamästerskapsklasserna. Hela evenemanget som vi har heter ju Summit Racing Equipment Internationals. Vi kommer också att höra lite senare. Summit Racing har dessutom petat i rejält med prispengar i en shootout för 2 klasser lite senare här. Men det kommer vi att prata lite mer om. Det är ju en väldigt speciell tävling det här, där vi har bjudit in bara de som har vunnit eller presterat bra till de 2 klasserna. Men det tar vi om en liten stund. Det är Pro ET och Super Pro ET. VP Racing Fuels är med och sponsrar en hel del för att vi ska kunna få igång och köra den här fantastiska evenemanget som vi har på Tierp, den svenska Europamästerskapsdeltävlingen. VP Racing Fuels har ett stånd också bakom A-läktaren. Swecon, de är ju välkända. Det är väl förmodligen landets största att hålla på med maskiner och sådana grejer. Swecon har hjälpt oss väldigt mycket. Och så har vi Exclusive Cars, som ju är kanske de som är allra mest välkända för amerikanska bilar. Har också hjälpt till en stor del runt omkring det här. Men som sagt var, medan vi håller på och
Jag blev lite förvånad över att jag vill passa på också att lägga en liten gnosning på hela banan då. Men det blev en ganska lång sanering efter herr Berglund där. Men som ni vet, dragracing, vi måste alltid ha banan i perfekt skick för annars så kan det hända väldigt, väldigt tråkiga grejer. Lite olja eller vatten under ett bakhjul när bilarna accelererar 0 till 300-400 km i timmen på 402 meter. Ja, det kan ni nästan räkna ut alldeles själva. Ja, det är bad. Men vi jobbar vidare med banan och kommer att ha banan i kanonskick om en liten stund.
Ja, då är vi igång igen efter den där lilla otursamma, måste vi väl säga, saneringen vi fick i vänsterbanan efter herr Berglund. Men nu är vi här med Kert Orusar som får åka på en nypreparerad bana, en nysanerad bana med sin Nissan 300 ZX. Och högerbanan Angelica Larsson. Från Färnäs, just nu kval 10. Och vad hade vi? Ja, det är en 68. Vi påminner om att vi åker i Pro Street-klassen där vi har 760 som breakout. Och vi har sett definitivt vad vi får kalla det för en liten upset. Det är Kjetil Hauge med en gammal prostockbil, fortfarande uppsatt som en prostockbil. Tar och klipper till och åker en 7602 kvaletta. Fredrik Gravningen med pickuppen är tvåa på 7607. Renate Rosén är trea på 7609. Och sen är det Anna Knutes på 762. Det är toppen där. Anna Knute som för övrigt kommer fram i nästa par som kanske inte ens är ett par utan det blir en byrun där. Men nu håller vi ögonen på Kert Orusar och Angelica Larsson. Jag håller ögonen på Kert i vänsterbanan. 8.06 för Kert, 281. Och en breakout på Angelica Larsson den här gången, en 7.56. Ingen bättring där i vänsterbanan för Kert Orusar. Alltså har åkt 7.99 som bäst. Vill åka 7.80 vet jag. Men vad jag tycker är väldigt, väldigt spännande nu, det är ju Anna Knutes. Så vi vet, du och jag pratade på förra tävlingen här och då, du kommer ihåg, var det 6 repor på 760 och du åkte i rad. 6 i rad, 7 totalt tror jag det var. Men de har inte riktigt varit där. Alltså, förstår ni, vi är lite missnöjda med att Anna Knutes åker 762 när vi var att se henne åka 760. Jag tror nog det 2 breakout var igår, sista 2 kvalrundorna. Det var breakout på bägge två, ja. Men då förstår ni hur tajt det är i den här klassen. Får vi se den fjärde 760-åkningen här nu då? Den kommer nu. Och 761. Ja, hon blir kvar på en fjärde kvalplats. So we are going into the European Championship categories. But as you probably know, well, we have about 18 different nationalities here. But all of them are a kind of a family. And during the year, we have lost a few friends. And I actually would like you all to have a minute of silence for friends who has died during the last year. And thank you, the complete arena, for that minute of silence for friends we have lost over the last year. And we are going into the third round of qualification for Super Twin Bikes.
And a quick look in the qualification list for Super Twin bikes. Number 1 is currently Per Bengtsson with a 6:15. Second is Marcus Christiansen with a 6:31. Third is Anders Jensen with a 6:81. Fourth is Martin Bühler, 6:97. And fifth is Roman Sixta with a 7:16. That is the top 5. And So- we do know what we're talking about. This is, as the name says, Super Twin. That is 2 cylinders. That is nitromethane. Exactly. Some of them with blowers, some of them without blowers. And Greger Johansson, out in the left lane, is currently outside Exactly, had the some 8 bike ladder that we're going to run later on. some problems yesterday. Yesterday, yes. And how about John Rolfstad? John He had a Rolfstad. huge thing. I don't think he broke his engine, but you know those connections between the blowers and the engine. I saw a picture. Was way off Exactly. the bike. I saw a picture. Some of the photographer, you know. Managed to take a picture. Exactly. They got a really good job of it. So John So cool. Rolfstad, that we have in the right lane, is currently not qualified at all. Problems maybe for And Rolfstad. Greger Johansson now Yeah. 7:10 into a 5th position. So Greger Johansson is kind of safe Exactly. inside the 8. Great run. He used to go up to 200, always really good ones. Now 60 foot, 112, and 4.35, 201 meters. Yeah, okay. So Greger Johansson is kind of safe into the 8 bike ladder there. Yeah. So let's something take a happens. look. Who are outside at the moment? That is Svein Olav Rolfstad is outside. Olaf Menzi is outside. Chris Van Nimmen is currently outside. And the bump spot, that is the time for the last one inside the ladder. That is 8:70, and that's Erling Opheim. Yep, and Erling Opheim is in the left lane in a couple of seconds, and he's gonna do this against John Rolfstad. Svein Olav Rolfstad. Yeah, and maybe this has been. Beautiful side-by-side burnout there. Yeah, it was Rolfstad Junior who had a problem. It's my bad. I don't. Erling Opheim, currently 8th, isn't definitely not secure in that position, wants to improve. Svein Olav Rolfstad, Good looking in the right lane, then, and Svein Olav Rolfstad, 6.55. 55. Oh yeah, so 6.55 takes him to 3rd position. So Svein Olav Rolfstad is now inside the 8 bike field. And that means that Erling, that wanted to improve to be more safe, is now outside. Exactly. For some reason, I didn't recognize. I couldn't see that, but there are only zeros in the time slip. You know. Yep. Some problem with the Staging procedure exactly, there. Yeah. Okay, Next pair, that Yeah. is Roman Sixta in the left lane. That is Chris Van Nimmen in the right lane. And Roman Sixta is currently 7th. Chris Van Nimmen is not inside.
No, he feels a little bit more And pressure. the bump spot is 8:26. That is now Frank Åslund. Take a look at those guys when they're standing in the water in the bleach box. They look at each other and just nod at each other. A little bit of a nod. And then, Exactly. yeah, And yeah. they are ready and they do a burnout exactly the same time often. That's And I like it. That's cool. that's not just showmanship. That is also sportsmanship. Exactly. Yeah. Because of the heat in the engine and the clutches and everything. That makes this looking really, really good then. That's an early shot off for both of them, but at 7:78 takes Chris Van Nimmen into 8th position. So he is now inside. I see. He's on the bump spot then. He's on the bump spot, yes, yes. So we now have a bump spot that's at 7:78. And outside right now, that is Frank Åslund, Erling Opheim, and Olaf Menzi. And we got a startup call for the next pair. That is Martin Bühler in the left lane. Martin Bühler, that is at the moment 5th. And Per Bengtsson, the beast. That we have been around for a while, know that it's a little bit of a different setup. And Bühler will not run. He just give the sign. No, it's a solo round, a by round for Per Bengtsson. Per Bengtsson, that all of the bikes, of course, has 2 cylinders. Most of them has a V-twin engine. Per Bengtsson runs a parallel twin. Both cylinders beside each other and the pistons moving up and down at the same time. That is the Triumph setup. But Per Bengtsson, the beast, the low qualifier, 6:15. Can he improve 6:15? Drifting towards the center line, an early shot off. And we didn't have an improvement there, but I mean, still low qualifier with a 6:15 from yesterday morning, Yeah, wasn't I think it? it was Yesterday, I think it was yesterday morning. First qualifier round. Oh yes, here we go. The last bike in Super Twin. That is the guy that is outside, one of the guys outside. Olaf Menzi from Donshausen in Switzerland. Now needs to perform better than 7:78 to get inside. I think it's maybe it could be difficult. It's a good, big gap between 12 seconds and 7 seconds, of course. That's a but it's huge not, gap. Yeah, but it's not. It's impossible. I think he's got a knowledge, and I think he's here we go. able to do it, and I hope so. A rather careful burnout there. Yeah.
Well, the team has left you now. It's all up to you, Olaf. To do better than 778 to get inside the elimination ladder. Well, 10.8, he definitely did a better run this time. Yeah, but I think But they got so- problems with that bike for some reason. I don't know, but I guess, you know. Yeah. So when leaving the Super Twin bike, Per Bengtsson is still number one qualifier, 6:15. Marcus Christiansen is second, 6:31. Svein-Olof Rolstad now third, 6:55. Anders Jensen, 6:81. And fifth is Martin Bühler with a 6:97. When we're going into Pro Stock bike. Now, Top Fuel bike. Top Fuel bike, Yeah. okay, sorry. Peter Andersson in the left lane and Thomas Pettersson in the right. Peter Andersson on a funny bike, exactly as Pettersson. Peter Andersson has run 7.3 and Thomas Pettersson 9.66. Pettersson have some problems to get the bike, you know, straight going. I think he crossed the center line, or it was very, very close. Close to the center line Exactly. yesterday, yes, yes. Hard left. Peter Andersson, 7.3. Maybe there are. He can down to 7.2. Yeah, but to be low qualifier, that is Luke Ferrugia, you have to run 6:66. That is quite a big step there. Yeah. Oh yes, Much better. Thomas Pettersson straight 6.82. Yep. see, exactly. Thomas Pettersson, well, took him to third position, but definitely an improvement. .63 in the left lane, Peter Andersson, and he had some problems to keep the straight line. He went directly right and quite close to the center line. So, here we do have them. Yeah, Number one qualifier in the left lane, Luke Ferrugia, and Kari Rautanen, second qualifier in the right lane. .666 previously for Luke Ferrugia, the number one qualifier, 6:72 for Kari Rautanen. Can we make a difference between them? A little switcheroo maybe this time. well, that would be fun. Both of them drives funny bikes. Problem in the right lane, yeah, and it crosses the finish line, and we have a hit in the wall to the left. Luke Ferrugia, I hope he doesn't hurt there. I wonder if Luke Ferrugia saw what happened and tried to avoid him. Maybe. Maybe. But okay. Big problems in both lanes, and I hope that Luke Ferrugia doesn't hurt himself because he hit the wall, and it's, you know, the legs and Oh yeah. and all that. But I do remember a couple of years ago when Charlie Carling was still racing, Okay. and he was into the wall at Santa Pod, Yeah. and it looked so terrifying. But never a problem for him. Okay, He said the foot peg Yeah. wasn't a problem. The foot peg. They are wider than the legs. Yeah. So he was, well, he's always cool, but he was definitely cool about that. Yep, definitely hope that Luke Ferrugia is okay.
and there's a bike standing in in the bleach box there, all alone. Yeah. The driver stands beside Yeah, it. yeah, I can see now, but it definitely looks a bit strange that. Well, he parked it on the central stand there and walked away. So when we're running again, it will be a Pro Stock bike. So just quickly, Top Fuel bike. That this time is really crowded with funny bikes. Yeah, there are only no inline nitro methane. No, Luke Ferrugia from Malta. He's low qualified with the 666. Kari Rautanen is second with the 672. Tomas Pettersson is third now with the 682. And Peter Andersson is fourth with the 730. Okay, here comes the tractor with the Okay, they brush. Yeah, the brush. Swipe it off a bit. Yep, swipe it off just a quick little bit. So in the meantime, we can actually talk a little bit about the sponsors for this event. Yeah, of course. Summit, the whole event is named Summit, it's christened Summit Racing Equipment Internationals. And I think everyone is quite used to Summit and the Summit webpage. Makes it really, really easy for us here in Europe to buy from the other side. And I mean, even I can understand that website. And that says a lot. Are that you sure? says a lot. Yeah, Are you really sure? Yeah. Oh, absolutely. Okay, yeah. Someone has done a very good website then. VP Racing Fuel is around and actually has a stand behind the grandstand. Yeah. A grandstand. Besides the pit stand. They got a lot of things. Not only racing fuels, they got oils and they got additives and they got a lot of merchandise then. I know you talked about. They had a good-looking cap, you know. So okay. I think about made a visit to them later. Medan vi alltså gör en blixtsanering i vänsterbanan där uppe där Luke Ferrugia var in i muren. Ja, lite grann där. Vi hoppas att det gick vägen så att det fanns utrymme för benet så att man inte klämmer till det på något sätt. Det känns mest kymigt som det heter på svenska. Just när man går emot och sen är inte fotpinnarna tillräckligt breda. Vi såg det blixtra till lite grann och det kan ju vara att fotpinnen går emot så att det finns utrymme emellan. Jag vet faktiskt inte vad reglementet säger för det där. Nej, ingen aning. Rimligen så borde man kunna ha att man behöver ha så pass brett så att det går att ta stöd. Men vi vet inte så mycket än så. Jag tänker också på det här, vi var inne på delar av våra fantastiska sponsorer. Och vi har ju sett här i samband med en del av saneringarna så har vi också en liten röd lastbil som har sopsugen. Exakt. Sug och sop. Sopsug låter fel. Men och den funkar ju på så vis att den tar ju upp det som har lagts på banan, exempelvis vid en oljesanering. Så lägger man pulvret. Ja, och då tar man lastbilen och så kör man över där och sen lyfter den bort det här överblivna. Och det är ett väldigt smidigt sätt. Och sen håller den även puts ut i depån på många ställen. Så den är bra. Och det är all transport i Gävle som har den. Exakt, och det är ett perfekt hjälpmedel. Och har man inte tillräckligt många hjälpmedel då kontaktar man Swecon. Om man är intresserad av hjullastare och sådana där roliga saker. Jag vet att du går igång lite grann. Ja, lite kanske. Ja. Så det är skoj. Och sen tänker jag så här, för att komplettera, om man håller på med lastbilar och så håller man på med hjullastare och då vill man ju också åka ganska ståndsmässigt till jobbet och från jobbet. Ett måste. Exakt, och då skulle jag exklusive
exclusive cars. Vi ser ett exempel. Vi har alltså det här, titta, det är dessutom en Ford. En ny Ford F150, den här modellen Lariat. Alltså de är ju... Det man vill höver verkligen ha en sån. Vill höver, det var en ny en för mig. Ja. Så Exclusive Cars, en världsrenommerad firma vad det gäller att... ja, just på amerikanska sidan. Inte bara pickup, utan det finns även annat ballar, Oh ja. annat ballt. Så det... Vi har på baksidan av A-läktaren, alltså ner mot depån till, så har vi ju Kids Fun Zone med hoppborgar. Har du provat? Nej, jag har Nej, det är inte provat. åldersgräns på den har jag hört. Ja, då har jag kört. Surro. Och det är inte här att man måste... Nej, det är inte från 7 år, det är max 30. Nej, jag vet faktiskt inte. Man kan köpa ett dagsband där. Och sen kan man dessutom vara med för utlottning på ett dagsband. Och då går man till Speed Event-bussen. Nej, Speed Group-bussen. Speed Group-bussen. Där har man Speed Group-bussen. Exakt, och den står precis bakom A-läktaren har jag sett. Sen kan man flyga en helikoptertur och se hela Tierp från ovansidan. Jag har sett helikoptern. Vi ser den också nu. Om vi tittar rätt upp där så är det alltså Roslagens helikopterflyg som erbjuder flygturer. Och det är 600 spänn per person. Jag har hört många som åkt och sagt att det var värt pengarna definitivt. Ja, för det är en frän upplevelse. Exakt. Men du kan vinna en rundtur för 4 personer. Oj. Och vart går du då? Speed Group-bussen. Alltså det händer mycket i den där bussen. Det är mycket tävlingar som händer där. Ja. Ja, men det är lite fräsigt det där. Just det här att man får chansen. Alltså, hur svårt är det att gå dit och säga hej, jag vill vara med och tävla. Nej, det är inte speciellt om jag svårt. vinner, då får du följa med. Hygglu. Exakt. Du kan få sitta utanför. Jag sätter och sitter på medarna. Det ser främt ut. Ja, jo, men det passar nog min image lite att vara lite tuff där. Så, ja. Oh, ja. Hungrig, då vi har sett det finns massor med olika foodstand på baksidan här. Och går man längst in, då finns det faktiskt Dagens Husman där inne också. I food court och beer garden där inne. Och idag så är det krämig kycklingpasta eller klassiska pannbiffar. Men nu blev vi lite hungrig. Vad är klockan? 11? Det är för tidigt. Nej. Det är för tidigt. Jag brukar äta matlåda vid 9. Det tycker jag är lagom. Och sen har vi då den här som jag inte var riktigt med på, men ni förklarar för mig. NEH Pop-Up Shop. Som säljer kläder av olika slag. Ja, och där finns det ju alltså... Precis, det är så Gladiator Collection. The Last Gladiators. En exklusiv kollektion, jag gillar uttrycket där, ja. Som hyllar dragracing, framförallt europeisk dragracing. Ja. Så det kommer jag faktiskt att ta en liten titt på. Det kan vara lite fränt där alltså. Men ja, det händer mycket och så får vi inte glömma att vi har öppen depå i dragracing alltid. Och det innebär att ni kan komma alldeles in på teamen. Och håller de inte på och tokskruvar just när ni är där så törs ni ställa frågor för teamen är vana vid det alltså. Jo, men sen är det väl också att man gillar att liksom få berätta lite grann. Om vad man håller på med. Ja. Och jag tänker också, någonting som brukar vara väldigt populärt. Jag vet att många har ju sina kids med sig. Alltså barn i olika storlekar. Och vi har ju sett, nu kommer jag inte exakt ihåg hur många, men vi har ganska många juniorbilar och motorcyklar. Och det passar ju alldeles utmärkt. Där har man också jag vet inte om det är av tradition, men på de allra flesta tävlingar där de tävlar med juniorcyklar och bilar så brukar de vara väldigt tillmötesgående just där, komma nära och få klämma och känna lite grann. Vissa tillåter till och med att man får provsitta. Jag vet inte det här, men frågar man snällt så brukar det inte vara något problem. För det kan också bli här en liten aha-upplevelse. Det är också så här, det kan bli bra. Det kan bli väldigt kostsamt, höll jag på att säga. Nej, men, och det är samma sak där. Är man intresserad av sporten men inte riktigt är säker, ställ alla konstiga frågor. För det kan vara så här, teamen är vana med det. Och hur når jag det och hur ska man nå det? Och jag behöver ha en utrustning. Jag har köpt en bil exempelvis, men det fattas lite grejer. Barn har en förmåga att växa. Och om man håller på med det här ett tag, då lovar jag att då har man reservkläder som är urväxta men som är alldeles fullkomligt godkända på alla sätt och vis. Så då kan man bli att man har en liten sån här, man kör en liten handel där och så har man ekiperat sig och får tips och tricks om vad man behöver och hur det ska sitta. Och, allvarligt talat, tveka inte att kontakta dragracingteam av alla dess slag. Exakt, för teamet, i och med att vi alltid har öppen depå, så innebär det ju att teamen är vana vid konstiga frågor. Och det är ingen som kommer att skratta åt dina frågor utan man kommer att svara. Nej, men du har ju själv varit där en gång i tiden. Exakt så.
Ja, Pro Stock Bike kommer vi att åka alldeles strax. Pro Stock Bike är väldigt liknande Pro Stock Car. Exakt. Vi har begränsningar på cylindervolym. Vi får inte åka någon lustgas, vi får inte åka någon turbo, utan det är natural aspirated som gäller. Sugmotorer på svenska. Sugmotorer, och så har du dessutom en vanlig typ av kopplingsreglering med Exakt. en kopplingshandtag. Ja, men du använder den i starten, likväl som i bilarna. Du åker ju med koppling, du har 3 pedaler. Du använder kopplingen i starten, sen blir det att man växlar ju manuellt. Utan kopplingen, ja. Ja. So right now in the bleach box to the left, Jérôme Rochemont from France. Right now on the 5th place in Pro Stock motorcycle qualification, 8.32. And in the right lane, that is Jürg Lymont, currently low qualifier with a 6:26. And he runs a V-twin. You can hear the difference in the sound between them. They sounds different. Jürg, this time 6:31. That is close to what he did previously, but not better. But we do have Jérôme Rochemont, runs a 770 this time. A 770 takes him to 5th position. To be honest, I'm not quite sure where he was when we started this round of qualification, but he is currently in 5th position. Next pair, that isn't a pair, that is Timo Savolainen. And Timo Savolainen right now second qualifier with a 7:45. And as we said yesterday, when there are always a lot of discussion which drag racing vehicle leaves the line the hardest. We're talking about immediately leaving the line. And there are a lot of voices that says that is Pro Stock Bike. Timo Savolainen goes through the gears really quick and an early shut off there, so it won't be anywhere near the 7:45 that is done previously. Next pair coming up, that is a pair. When we're talking about the European Championship classes, it's a strict order how you going into qualifying. Okay, yeah. It's a little bit different in FIM, which is the governing body for motorcycles, and FIA, which is the governing body for cars. But there's definitely a strict order that is pre-decided. But this time it's Karl-Heinz Wekum in the left lane from Germany, and that is Dimitros Pedridis from Greece in the right lane. Oh, okay. I thought actually we would have a quicker time for Karl-Heinz Wekum there, but 7:87 this time. He has a 61 since earlier. And Dimitris 7:47 this since earlier. 66 this time. 66 this time. So okay, no improvement so far.
And we are going into... to Super Street Bike. Yeah, exactly. This is, you know, it's... This is sick. It's sick. 700 horsepower. the Six, most 700. the Yeah, most complicated, most you know, technician. I don't know how to explain it. Definitely but high tech. There's much high tech on these bikes that you can't believe it, and there are so much power in it. You know, it's And that you add that to motorcycle that don't have wheelie bars. exactly That has street type of tires. Let's call it street type of tires. It's not that big tire, slick tire. It's yeah. It looks the same as you drive on the streets, but it's a racing tire. And we had a new number one qualifier. Matsaklis Ioannis. Exactly, 6.74. It's a really great one. That's a great one. Look at his speed, Dan. 362. 362 kilometers an hour. Yeah. That is, I mean, yes. It's a lot of power in it. It's a lot of power at the top end there. So next pair. We got in the left lane, Yannis Pachalis, also from Greece, right now on the 18th spot with 10.72. And in the right lane, Daniel Donat-Lenches, a well-known name in this class. Yeah, and he's a real fast currently going now. 6.6. 6.60 for Daniel Donat-Lenches. And I was just about to say we used to see Donat Lenches a bit higher up in the list, and he is in the top now. Yeah, and 363 kilometers per hour. It's both quick and fast. Agelos Emretidis in the left lane from Thessaloniki, also from Greece. And Erik Gruber Exactly. from Austria. Gruber on the 15th place is inside. I think there's going to be a 16. It's going to be a 16 bike ladder, Yeah. yes. Agelos in the left is outside right now on the 17th spot, 8.11. Problems in the right lane. Yep. Very close to the wall there. Quite close then. Improvement in the left. Agelos is inside, 7.59. So he was actually... And Erik Gruber on the bump spot right now, Yes. 7.85. Yes. And right outside the bike on the left right now, Lamprodius, Yannis. That we do have in the left lane right now. He's outside, and I think 8.00 is his best qualification time. And he needs now to go 7.85, which is the bump spot for the class. And in the right lane, Simon Giordimania. Mina from Malta, yes. But he's kind of safe. He's ninth at the moment. Yeah, 7.23. I think both of them are going to improve. I think the weather is real good today. I talked with a guy who runs Stock Superstock earlier this day, and you know, he showed me his weather station. Yeah. It was a big difference from yesterday. A little wheelie for Simon on the right side, but I think it's going really straight and an improvement. Both of them look to the left, 6.9 into the third place. From being outside into the third place. Excellent. I think it's a very nice feeling. Oh yes. So who's outside right now then? Agelos Semmersidis, Erik Gruber och Ioannis Paskalis. Mercedes is on the bump spot. Erik Gruber and Ioannis Paskalis is outside. Yes, 16. Right? Yeah, you're absolutely right. 17, Erik Gruber 18. and Ioannis Paskalis is outside. Yeah, you're absolutely right.
Okay, Rudy Sorzi from Italy in the left, 7.727 in his best run. And to the right, Eleni Revelzi, 7.54. Okay. I think everyone in this field can run 6-second runs, but I'm not sure about it, but it looks so great. It's big improvement. 6.99 for Eleni. Takes her up to 5th position. Yeah. And what about on your side for Rudy Sorzi Yeah, there? he's going in 7.08. Yes, yes. Dimitrios Kontarinis in the left, also from Greece. Oh yeah, yep. And Ville Skinnars from Norway in the right lane. Currently 15. That is can't feel especially safe No, on the that's not 15th a position safe place right now. But because everyone is improving. This is a damn good round of qualifying. I think this is one of the reasons that I like Super Street Bike. Dimitrios in the left, no improvement. And Ville Skinnars lost quite a lot of time there since the last round. 7.3 in the left and 9.13 Ville Skinnars. Yeah, actually some problems. He shut off quite early then. Yes. Margot Schmidt from Holland in the left, 7.07 until this run. I think she's going to do maybe a big improvement, but I think there's going to be a small improvement, and I would like to see a 6.95 or something. Okay. Let's see what Mugen Lund can do in the right line then. 7.31 since previously and a 14th position. Something wrong in the right lane. Yes, Lund okay, let's keep have all the problems. focus on Margot Schmidt Yeah, then. it looks really good. It looks really good, but only 7.20, yeah. okay. You didn't get your improvement there. No, unfortunately. Okay, we got thumbs up. Mugen Lund, he's got another chance. There was some struggling with the timing for some reason, but now it's okay, and he's going for it, you know. 7.31, and after this run, maybe an improvement. It sounded like an early shot off, but yeah, 7.63, 249. Next pair up, that is Carl Thomas. That is not qualified. No, I would think so. He's not. Yeah. Right now, they are. Sorry. Yeah. I was a little bit surprised there because I saw him and I thought a little bit too fast. A little bit too fast. That's what all the girls says. In 8th position, 7.05, and Clemens Vallet is 7.28. He's currently 13. 7.05 is very close to 6x, but we have seen it before. We have thoughts, and this is not that hard to do, but it is 7.05 down to 6. It's but maybe. It looks good, and no, 7.04. It's an improvement, 100 seconds faster, better. Problems for Clemens Valle. Yep. And we had two guys that are, I think they're very interested in
make some big improvements. I think Daniel Donat Lenges time, 6.6, is a fantastic run. But both Matthias Bolin, who stands in the left, and Jake Mitchell on the right side, they are both, they have definitely the knowledge to do it. Yeah, yes. to do it. Personal best for Matthias Bolin is around 680 something. And Jake to the right, he's in the 6 section, but 697. Matthias Bolin 7.03. Gotta be a definitely good feeling if you get into the 6 second bracket on this one. I got a good feeling. Not for unfortunate. Matthias Bolin sits up and 680 for Jake Mikael. Takes him up to third place. Yeah. Took him up one position there. So when we are leaving, I think that is, yes, that's a third qualifying round for Super Street Bike. See, it is, yes. Daniel Donat Lenges is low qualifier with 660. Matsakis Ioannis is second with a 674. Jake Michael is now third with a 680. Lampropoulos Ioannis is fourth with a 690. And Eleni Reveltsi is fifth with a 699. That is the top 5 in Super Street Bike. Jag ska passa på, innan vi kör Pro Modified, jag har en liten efterlysning här. Det här är ifrån biljettkassan. Jag har en efterlysning, vi har en herre vid namn Leif Wiman. Han har tappat lite saker där uppe. Så Leif Wiman får gärna gå till biljettkassan. Han har tappat lite innehåll, jag vet inte om det är från, i plånboken tydligen. Och jag tror att han är tacksam för att han får tillbaka det. Absolut. Leif Wiman alltså. Ja. Bege dig upp till biljettkassan. Då ska du få lite prylar som du har tappat där uppe. Och det var ju snällt av dem, tycker jag. Och nu, det är absolut. Men vi försöker ju vara snälla inom dragracing. Att inte du lyckas. Och, Sa jag det där högt? Det var bara jag bara tänkte det från början. ja, en kvick duschning innan vi släpper på Pro Modified. Ja, igår i det andra kvalet, vi körde 2 kvalsvängar i Pro Modified igår. Och andra kvalsvängen, jag såg nog precis allt som kan hända. Jag tror nästan att det var så. Vi var nästan lite chockade Alltså en stund folk åkte 681 tror jag. Vi kan faktiskt, om vi tittar så har vi ju listan alldeles strax. Men någonstans 680 tider såg vi. Och sen såg vi en del bilar som höger och vänster bytte fil. Eller 680, 580 såklart. 581, Jere Rantan ger mig. 581. Ja, och jag tror att det var ett nytt personbästa dessutom. Så det var en supersnygg runda. Allting, det var högt och lågt, det var åt alla möjliga håll. Vi såg bilar som touchade i muren, vi såg Peter Kunz bland annat som jag har fått laga och fixa och dona, men är framme och har gjort ett fantastiskt arbete. Det är han i Bråka Maron som står här mitt framför oss. Vi hade Olof Andersson. Han, alltså... 360-gradare plus. i 360 plus, ja precis, i Fast Freddy's Lane. Ja. Det var mycket konstigt. Jag pratade med Olof, jag gick till depån och jag tittade på honom. Vi har gänget där ute. Ja, och jag tittade på honom och han flinade. Hur gick det där då? Jag vet inte riktigt, sa han. Han var inte alltså helt oberörd, ska vi väl kanske inte säga, men han var mest oförstående just då. Jag väntar ju på att nu försvinner fronten. Nej, den klarar sig. Nu försvinner wheelbars. Nej, den klarar sig. Sen stod han i rätt riktning. Så vi på pekarväxeln så åker vi tillbaks. Men, och det finns inget fel på bilen. Nej. De har gått igenom precis hela bilen. Ingenting är skadat. Och förutom då att i andra kvalrundan där,
Vi hade ju Stian Rusonäs som kvaletta. Exakt, och det är ju i andra, jättekul. ja, absolut. Och det är också personbästa, är jag ganska ja. säker på. Ja. Och sen hade vi Jere Rantaniemi och Michel Thoren som slog sig in framför i några av de sista körningarna igår kväll där. Vi kan väl ta de 5 snabbaste. Vi tar det på svenska till att börja med. Nu är det så här, vi åker alltså FIA, det här är europeiska mästerskaperna. Ja, Så vi försöker att ta det på engelska, men vi försöker även ta det på svenska. Lite grann, Ja. ja. Så jag tänker så här att kvaletta just nu inför kvalrunda nummer 3 är alltså Jere Rantaniemi med sin Turbo Mustang. Kval 2, Michel Thoren i den här svartvita Camaron, kompressormatad sådan, han har kört 582. Stian Rusenes från Norge med en Corvette, jag vet inte karossmodellen riktigt, men det spelar mindre roll. Ni kommer att förstå vad jag menar. 586. Anders Arnevi, röd Ford Mustang, turbo, 588. Sen har vi Micke Gullqvist som åker i en Primus. Är det en Superbird? Jag tror att det där är en Dodge Daytona. Jag tror det, ja. Och det är en av få bilar. I promodreglementet så får man inte ha vingar hur som helst. Men en Dodge Daytona, för de kom original med en vinge som gick över taket. Så då är det legalt. Då är det legalt, och ja. Micke Gullqvist, han pensionerade sig från promodracingen. Han gjorde sig av med sina saker. Men sen tänkte väl någon till att han är ju rätt duktig på att både köra och tuna. Så han har helt enkelt ska vi säga, han har styrning då i Micke Johanssons teamet. Och än så länge tycker jag att han har skött sig bra. Han är alltså kvalfemma på 6.00. Och som vi sa igår där också, jag tror att Micke är inblandad mer än att bara köra. Ja, jag men tror han är såklart, väldigt inblandad i mycket. Micke Gullqvist och Promod är ju liksom synonymt exakt. nästan. Och Micke Gullqvist, han har ju dessutom varit över till USA för några år sedan. Nu är det ganska länge sedan. Tiden går fort när man har roligt. Så han har ju varit där och raceat och gjorde det väldigt bra då. Egentligen skulle vi kunna dra igenom hela listan. Vi har ju en traktorruter som håller på att fixa till det sista med banan. Benny Strand, en god vän ifrån Iggesund av alla ställen, Hälsingepöjk. Eller har varit en pojk, nu har han passerat. Tänker inte säga mer än så. Men 6.10 och de åker lustgas. Det gör ju även, som vi ser här framme, Peter Kuhns. Jens Lönngren åkte personbästa i många runder, höll jag på att säga. Från Finland 6.11. David Wächter har kört 6.18. Kim Christiansen, Danmark 6.32. Åke Persson, Bagarn, vid Camaro 70, 6.37. Fredde Fagerström i en framlackad pickup. Vad åker han för bil? Jag tror det är en pickup. 6.83. Och de lagar precis hela bilen igår. För han skakade däck någonting okristligt. Jaså, så de har fått verkligen laga bil. Dessutom så har de fått chauffören att försöka tänka till. Men de sa det är ett svårt jobb. Han var skitnöjd igår. För känns det inte bra, stäng av. Och det hade han ju gjort. Men det var att det skakade sig för benet. Så han hade ju något sätt chatoffen hoppat av. Så den hade ju stannat själv. Så hans team var ju skitglada. Jag tänkte, han lyssnar på oss. Nej, det var inte riktigt så det var. Då ska vi se. Vi har Mark Hartefelt i vänsterspår, kval 19. Exactly. När vi har 16 bilar som kommer att få tävla. Vi har Peter Kuhns med Camaron i högerspår. Okvalificerad. På grund av fadäsen igår. Okej, Mark Hartefelt. Right now on the 19th place and we had a ladder of for 16 cars. For 16 cars. So both of these guys are outside. Peter the 16-car field. Peter Kuhns had some issues yesterday. There was an incident, and he haven't got any timing slip because it was in the first round. So he had to work with the car all day, and I think quite late in the evening then. And we're glad to see that Peter Kuhns is back out here after that touch. It was a very strange incident. Exactly. He was definitely in the left wall there, but well, it was really strange. One of the actually many strange things that happened yesterday. Mark Hartefelt, and that is a Plymouth Superbird. Here we go. We were talking in Swedish about the wing on those cars. That is actually allowed to be over the roof line. That is because that particular model that
Chrysler Corporation produced just for NASCAR racing back in the days. Peter Kunz, that goes nitrous oxide. 690, Peter Kunz. 690, and that means that he is 12th position. He's inside the ladder. Something problem when he crosses the finish line. Yeah, I saw that, yeah. Something happens, but I think no worries about it. I hope there's no worries, at least. Mark Hartefeld, problems again, but yeah, 11.22. He's But outside. still outside. He's still 17th on that ET. And I think one of the cars is still on the track and needs a little bit of tow help. Mm. Can't really... Well, it looks green. So I guess it's Hartefelt. It could also be one of the yellow vests of the security guys down there. So no, I'm not gonna say anything more. I won't. No, don't go there. No, I'm just quiet.
And we do hear the familiar sound of ProMod starting up. Yes. So we're ready for the next pair. That is Olof Andersson and Jan Brännvall. And Olof Andersson that did the most peculiar thing I've seen during my years in drag racing the last round. Yes, And what is the situation if we're talking about the qualification list? That is Olof Andersson in 19th Yeah, he's place. outside. Yeah, he's outside. Jan Brännvall in 20th place outside. 16 cars, we talked about that, and right now on the 16th place, on the bump spot with 8.97, Marcus Perman in the red Camaro. Yeah. Okay, Olof Andersson in the left, outside the ladder, and also on the right side, Jan Brännvall. He made one pass yesterday and then have some quite big damage on the engine, but they rebuild it. Oh, really? Yeah. Okay, they've been working hard as well. Yeah, they worked hard, and I hope that... It's been quite a lot of work in the ProMod pit area last night. I think it's because all of them are, balanced on the edge. On the edge, yes, of course. Olof Andersson, 748, takes him inside. Yeah. That is 15th position now, so he's inside. Brännvall, 17th this time. But I mean, after that, really strange run from Olof Andersson. Last time, it's got to be a nice feeling now. Inside and has a run, even though it was quite a lot of lift and coast for both of them. You can hear it, but normally you don't paddle in the qualification because, the run, you can't do anything. But both of those guys, they are outside. Yeah, so we do try to pedal it. All the way down. Both of them pedal, and yeah, it was enough for Olof. Unfortunately, not for Enough Jan for Brännvall. no. This time we got one chance left. I Oh think yeah, there that are is later today. Yeah, 2 rounds on Saturday. That is actually a possibility that we're going to see them out in a test session later on tonight. Okay, yeah. But that is not to say the decision has not been made yet, but there is a possibility that we'll see them for a test run Okay, later on today. Yeah, I do understand. but that will not be a qualifying round. If it occurs, it will not be a qualifying round. Patrik Wikström in the left lane. Patrik that has been away. He was definitely a top contender a couple of years ago. And as you mentioned, he actually produced blowers for example, Promodified during a couple of years. Has been away, but is back again. But so far, I think it was last year he showed up for the first time, wasn't it? I think so. I don't remember. That's okay. That's okay, sir. You know the feeling? Yeah, I know that feeling. I know that feeling very well. Oh, nice. Hasn't turned out that well for him this time so far. He's in 20th position. And we know that's bad because it's only 16 cars that's going to compete when we go on later on with eliminations. That is tomorrow. Yeah. Now we start eliminations.
So what's the bump spot, Mikael? What's the bump I saw spot? that 7.96, and right now at the bump spot, Bruno Bruno Bader Bader. in his split window Corvette. So Patrik Wikström, he must go quicker, faster, better, whatever, than Bruno Bader's 7.96. And I think he will take the chance to do it. No doubt about it. Oh yeah, I mean, he's got a car that's totally updated. Yeah. He has a lot of knowledge, a lot of knowledge. He's been here for a while. And, He's been around for a while. Yeah. That, Even if even if he's not driving cars for a couple of years, but he's been here, and he's seen everything. He knows exactly what to do, and I think he will take the chance. oh, Right now, definitely, definitely. 11.27, and this car, I think it will be at least in the low 6, if there is no problem. 105, 60 foot, and I think low 6, 6.28. 6.28, and that takes him into 9th position. A really good run. And It looks so smooth, no complications. Exactly, we talked about that earlier. That is often the fastest runs. That looks really, really, really uncomplicated. And I don't know if there's something wrong with me, but when It is. Yeah. It is. Yeah. Yeah. Thank you, my friend. When people like doing things like this, you're outside a ladder, and you have issues with the car and everything, and then it just happens. It will be, those really good happenings, and you get a nice feeling inside, Yeah. That is actually true. Yeah. Even if I don't have any favorites, because we are not allowed to have it, not official. But I like this. I like these things, when people just show us this is how we do it. Exactly. Yeah. I think it's So, wonderful. okay, here we go. We have Bruno Bader. Yeah, and he's outside right now. He's outside. He Because actually of- just saw what happened. That means he's outside of the ladder at the moment. Bruno Bader in the left lane, and Roger Johansson with his nitrous oxide. Is that a Mustang? Yes, it Yeah, is a Mustang. yeah, It is a Mustang. Of course, it's Roger Johansson. It's Ford, I know that, but a Mustang, yes, you're absolutely right. And he rides a huge Pat Music engine. Roger Johansson is inside at the moment in Yeah, but- 14th position. If you look at, 7.96 for Bruno Bader and 7.03 Roger Johansson, Mm-hmm. at least, I think they have... Both of them are Yeah. definite. I mean, look at the top of it all. We're talking about possibilities to run 580 Yeah, and during both of this these event. guys, they have run 5-second passes. Oh, definitely, yes. But it was tricky yesterday. It was tricky Yeah. yesterday, but I mean, we saw a couple of guys that didn't find the traction at all. We also saw a couple of guys that underestimated the track and went into tire shakes Who and used so on. tire shake, Yes. broke cars Yeah. and stuff. And we saw some that easily run 581. Yeah. Okay, Bruno Bader needs to go quicker than what's the bump spot right now? That is 748. Yeah, and right now, Olof Andersson with a nice-looking Chevy 57. We can sing a song for Olof, but not now. No. No.
Okay, drivers, it's all up to you now. The team has been working hard. They now left the cars and it's all up to the driver. They are in stage. Both lost traction. Yes, I think it's exactly on the 100 meters. something like that. Yes, Yeah. yes, yes. No improvements for any one of them. No, no, no. Of course. Yeah. Okay, so we're done with the theoretically slower ones. So we stop looking at bump spot now and looking upwards because Mats Eriksson is in 15. Yeah. But there's no one under there. There's no one under there. Marcus Perman. Marcus Perman, yes. I hope Yes. he's in the staging lanes because let he's me- got. I let- must check out. You know. Yeah, okay. I couldn't see him, but I hope he's here because He should have been out quite early according to the maybe. the running orders in FIA classes. Is there a car down at the end of the track? Yes, it is. Yeah, I think so. So we'll fast towing and help him outside of the track through the gate, and then we've got Mats Eriksson in his Ford Crown Victoria, yes, 56 Crown Victoria. and then we got Stian Rusanes, who had made, this season struggling with the cars, nothing, they tried everything, nothing works. And suddenly, I think it was the last weekend at Gardermoen, and When it suddenly all came together, exactly, and yes, and they had a really nice, nice racing weekend, and they had 580 seconds something. I don't remember exactly. No. And now they're in it. They opened the window and Here we go. Yeah. He was low qualifier for a while. 5.86. 86, yes. And that's Stian Rusanes in the gray and yellow Corvette. Actually, two really, really good-looking cars, but so different, so very, very different. And Mats Eriksson that has announced that this is his last season in Pro Modified. But he will not retire from drag racing. He will go stock superstock Exactly, racing. they talked about stock superstock. Oh yes. And I do know that he has a couple of stock superstockers in his workshop. And then both his main man, his son LG, and Mats is going to race a car of their own. It's going to be, Yeah, stupid question. I think it's a Ford. That was a stupid question. Yes, it's Ford. Okay, let's see what those can do now. Stian Rusanes with his Corvette. A long, hard and he put burnout. the lights on, tail lights on, and the brake lights. Oh, We can see it from behind clearly, and you can see he has some braking lights on it too. That's cool. I don't. The running order is based on what they did in the last round of qualifying. And that's why we have Stian Rusanes here already. Because he is third qualifier, but he wasn't running fast or quick
in the last round of qualifying yesterday evening. No, he made it in the first round yesterday. Yes. Mats Eriksson is inside of the ladder right now. Yeah, 15th position. I don't think he feels so that's not comfortable. no. 7.31. He needs We know 590, yeah. and he's gonna do it. Of course. He's not going to do it. Directed from the starting line. And Stian Rusones 6:23 this time. If you see Stian Rusones, the small numbers, 0.95 in the 60 foot, that's good. That's definitely good, yes. And I think something happens between 100 and 200 meters, you know. But he had only 6.23, but the speed 380. I think that's quite good, you know. Yep. So he has the onion is quite right, and they have some, you know, do some work with the chassis, but I think they will fix it. They will come through. They will come through. And we got the clear sign for the next pair. That is Åke Persson in the left lane, Fredrik Fagerström in the right lane. What did you spot? I think who decides the pairing of these two guys, you know? The fastest guys in Huddinge. It's more important than qualification in the European Championship between these guys. Yeah, those guys have been fighting since their teens. Yeah, they have stand beside each other in the garage back in the days, you know, and they have run on the streets, and they have done later into drag racing and so on. It's always been a competition between those two. Åke Persson was the first of these two guys who runs 5 seconds, you know, 5:88. So every time Freddy calls him, he asks in the phone, 5:88. So what has Åke Persson done so far? 6:37. And what has Freddy done? That is 6:83. Okay. What happened? Well, it was quite a good run, but there's no numbers at all. He must have left before the tree was activated. Freddy Fagerström. But it was a decent run for Freddy Fagerström. It looks good. But I mean, we always say it's okay during qualifying to red light. Yeah, but this wasn't even a red light. This was before the tree was activated. Yeah. I think the staging light was on, but the trees haven't count, you know. It wasn't any yellow lights or something. Okay. And 963 for Åke Persson. Didn't improve anything at all. Okay, we got clear signal. The track is ready for the next pair. That is David Wächter in the left lane and Kim Christiansen in the right lane.
David Vector, one of those guys who normally runs 5 seconds without any bigger problems at all. Kim Christiansen 6.32. He's also, he would be down to the 5 second, of course, but I'm not sure about his personal best. But I got a little list. Yeah, you got a list. Yeah, and and I while can you tell look, you- do you find it? Yeah, I found him. Kim Christiansen from Denmark, 5.91. Okay, yep. So right now he had 6.32 and on the 10th place in the qualification list. David Vector on the left side, he's got a really good number, 5.76 as a personal The best. Yep, yep. That's awesome. That's Nope. struggling. Yeah, both of them. Oh, okay, yeah. It is what it is. They got problems. And quite interesting because we are running a European Championship. Yeah, And I take a look at the list from the European Championship. That is from the first round of the European Championship. That was in May in Santa May Pod. at Santa Yeah, Pod, yeah, yes. And as we know, there are a couple of points that is handed out during the qualifications. 3 points to the quickest one in Yeah. each qualification round. Okay. 2 points to the second one and 1 point to the third. Yeah. And there we have Andres Arnover is number 1 in the European Championship at the moment. Andy Robertson is second. Jere Rantaniemi is third. Fourth is John Webster. And Mark Hartefeld is fourth. That is the situation when we left Santa Pod a month or two ago. Jens Lundgren with his Plymouth in the left lane. That actually ran a decent 6.11 to bring him into 7th position here at Summit Racing Equipment Internationals at Tierp. And Mikael Gullqvist, Gullan, with his Dodge Daytona, is in 5th position with a 6.00. I got some information. Marcus Perman, Yes. he had some struggle with his oil pressure, so Okay, they had that's a little why bit we didn't see him yeah, this exactly. time, yes. So thanks for the information. And I do hope that's fixable. Yeah, we keep our thumbs for that. Cross our fingers. Jens Lundgren, 6.11. Yep. They have done personal best each round, I think. Jens Lundgren from Jakobstad in Finland. You can take this in Finnish then. No, Okay. but I can order beer in Finnish. I'm not surprised. I like the Finnish language. There's so many good words. It's a very difficult language. Yeah. Okay, guys. Problem? Problem runs. Again? Yeah, Problem. both of them, yeah. Yes. So let's say it hasn't been a lot of
changes in the top of the list. No, But we did have a couple of changes in the bottom of the list so far. yeah, though, and that's because the bump spot. Now we can call it bump spot racing. It's the most interesting part in the list, and we have seen pedaling, from many of those drivers. Yes. Who is on the bump spot? Those guys who run right now, Jens Lundgren and Mikael Gulqvist, they're quite safe, 7th position and 5th position. Trying to go faster. Yeah, only, but and if they don't get a perfect run, exactly, they just click off. exactly, Yes. because yes. something can happen with the car or the Oh, engine, oh, and yes. it's all over the place. Yeah. So they're quite smart then. And let's see what's next. We got Benny Strand. Oh, yes. The Camaro in the left. And Michel Thoren. Exactly. And we got a nitrous car in the left. A lot of nitrous. And we like that. It's a big engine, huge engine. And I don't know how many steps. I think 3 or 4 steps of nitrous. in Yeah, the okay. nitrous Yep, system. yep. Yeah. And And perhaps talking about we Benny will Strand, he has been really, really successful in Top Door Slammer for a couple of years. Many years. Switched over to Pro Modified and doing quite well. I mean, 7th in this And bunch of guys. Yeah, and we can't forget that it's a big difference between Top Door Slammer and Pro Modified. Of course, the distance, That's in the Pro main Modified- thing. Yeah, That's the exactly. main thing. But there are different between the rules in Top Door Slammer and in Pro Modified. Modified, yes. So, it's. Yeah. He Can you opened. say it's more restriction in Pro Modified Modified, yes, than you can in actually Top say. Door You can Slammer? actually say that. Yeah. But I think Well, Benny I Strand, think Benny Strand is definitely on his 6.10. way to be a main contender in Pro And Modified. I have some contact with his mechanic, Yeah. and I asked him if there's possible to make a 5-second pass. And yeah. of course, No worries. No worries. No, we will do it easy. Okay, here we go. And he laughs, of course. Yeah. Michel Thoren in the right lane, Benny Strand in the left lane. Yeah, Michel Thoren, he's on the second place, 5.82. He was one of those guys yesterday who made those clean passes. passes. There was no worries at all. No, straight, clean passes. Exactly. And he went up there with, what was it, 582. To be number 2. Stian Rusenäs coming back in front of the grandstand. Yeah, it's the Give those guys a good-looking guy. huge applaud. Yeah. I think he got the coolest tow car in the whole pit area. It's a Harley Davidson engine in that. Oh, Yeah, okay. it's a V-twin, yeah. Okay. Benny Strand, his team puts the last hand on there. Same goal for Michel Thoren. Again, 5.84. 84, Michel Thoren once again straight down, really nice. Has a 582 previously, runs a 584 this time. He runs a bracket car, in Pro Modified. Excellent work, guys. And 394 kilometers an hour up at the top end there. 11.3 Benny Strand in the left lane, and he had some problems. 60 foot 109.9. It's okay, and about not in 200s. It's closer to the starting line. I think it's about 100 meters. Something happened, and he shut off. Yeah. The sensible you thing won't to do. pedal a nitrous car because
anything then the can happen. timer Exactly. is no. Okay, this is going to be really interesting with Andres Arnover in the left lane, Jere Rantanjeme, low qualifier so far here Yeah. in the right lane. Is there a problem for Andres Arnover? And look at the sportsmanship there. Jere stands waiting there. You want to see either that they don't race. Oh, it's running. Andres is running, and here he comes, flying the Estonian flag from his driver window there. Andres Arnover, that is actually the only one of all the pro mods that's been down in the 5.6 bracket. He actually ran a 569, 409 kilometers an hour over the finish line. But that is a while ago, and we have totally different conditions here, but he is right now in fourth position with a 588. They're quite close to each other. Oh, yes. 5.88 and Jere Rantanjeme 5.81. 5.81. So the top of Promodified is four really tight yeah, together. it's so close to each other. Is that Michel Thoren coming? I think it's Vector or Vector, Christiansen. No, not Christiansen, okay, yes, yeah. our Danish friends. Maybe. No, it's Odd Vector, I think. Stop guessing. Leave it. Look at the racing. Yeah. Rantanjeme, I think he goes straight. He goes really straight. 5.79. So, what a run, you know. What a run. 5.86, 402. Andres Arnover. Both of those guys made a fantastic passes, runs, whatever. Really good, yes. Oh. 405 kilometers an hour over the finish line. So when we are leaving Promodified after the third round of qualifying, Jere Rantanjeme is number one with the 579. Michel Thoren is second with a 582. Andres Arnover is third with a 586. Stian Rusonäs is fourth with a 586 and a couple of thousands behind Andres Arnover. Mikael Gullqvist is fifth with 600. And we're going into the top methanol category. Yeah, Hampus Stavlund. Hampus Stavlund. Yeah. And they're still on a huge learning curve. They still have to learn a lot about this setup with the A-fuel combination in that funny car. And as I said, we're going to hurry up really slow, getting used to this combination. And I think that think in the right direction. Slow progress all the time. I think the furthest they run so far is 100 meters up in Piteå a couple of weeks ago.
That was not much of a burnout. No, not at all. Not at all. Exactly. Och då kan vi väl passa på att säga det också att när racerna tar sig lite extra tid, för det tar faktiskt en stund extra att åka runt läktaren som de gör då, så visa uppskattning, ge dem riktigt rungande applåder när de rullar förbi A-läktaren. Ja, det ska vara intressant att se Hampus Stavlund och hemmahörande uppe i Skellefteå med den här Funny Car-karossen med, nu var det många med igen, en nitromaskin, alltså en A-fueler, alltså en injekterad motor, ingen kompressor eller överladdning, utan här är det endast tillsatt bränsle. Och, men bränsle av det elaka slaget, exakt. nitrometan. Men som sagt vad de har sagt, vi tar det väldigt, väldigt lugnt med stegen framåt. Och det längsta de har kört, det är typ 100 meter för ett par veckor sedan i Piteå. Men de gör det på rätt sätt. Nitrometan är ett bränsle som inte är likt någonting annat. Nej. Allt du har lärt dig om hur man tunar en bensinmotor kan du glömma. Det är någonting helt annat när vi bär med oss eget syre med nitrometanen. Ja, slå loss däcken rätt ut från linjen och sen försöker han göra en återhämtning faktiskt. Men som sagt var, små steg framåt hela tiden för Hampus Stavlund. But then we step over to the same class, top methanol. We're talking about top methanol. It's Isak Lagg in the left lane. And Isak Lagg is one of the guys that actually runs A-fuel. Also, yeah. That means nitromethane exactly. in top methanol class. But in top fueler, it's a dragster, you know. I think it's maybe it's easier to drive it, but Isak have some problems from the starting line, and maybe this time, you see in the list he got 18 seconds. Yeah. I mean, that's nowhere. Now actually 14, but doesn't matter. Isak Lagg 18. 18, sorry. Hampus Stavlund, Isak Lagg. that one we saw before this one. It's not easy, even if he drives a dragster, you know, it's easier to handle the car, but the engine is exactly the same. As complicated, yeah, you know, yes. It's not forgiving anything. Okay. But I feel Isak. hopeful that Isak Lagg is going to. He have drive this car a couple of events now. Yeah. And he has done it really, really good, but it's hard to handle. You know, it's hard to hit. You know, the window. We talked about the tuning window for the clutch and the setup of the engine and all that stuff. And that is a very narrow window when we're talking about nitromethane. Exactly. That's a big. So we keep our fingers crossed that they have found a setup that allows Isak Lagg to leave the line in a proper way this time.
Same thing again. Exactly. It sounds really, really good, but Everything looks good. The burnout looks very good. It sounds good. And but they can't get it off the line. No, I think it's directly up in smoke. it's all about the clutch. It's all about the clutch. So, and yeah, but even if they're, of course, they're disappointed, but put it in the book, in the book of knowledge. Yes. And take it with you because every run is counting for some reason. And I think this is young guys, they come back. They don't give up. Yeah. So we got Silvio Strauch to the left, and he's running Traditional top methanol combination. Exactly, yes. with methanol and a blower. Yes. And you can see the difference between those because on the right lane you got Johnny Lagg, and he's also driving an e-fueler, exactly the same kind of engine that Isak Lagg and Hampus Stavlund had. And Johnny Lagg was really, really successful at the end of last season. Yeah. But this season they have been struggling just a little bit. And can't really find that perfect combination again. No. So, just quickly looking at the qualification list for top methanol, Sandro Bellew is number 1, Timo Haberman second, Tino Bryntesson third, and Silvio Strauch fourth, Tina Höst Nedregård is fifth. So Silvio, with his methanol dragster, ran a 5:53 yesterday, and which took him into a 4th position there. Yeah, Johnny Lagg only 7.56. He must find his way back to the combination he had last year, and that is so much easier said than done. That's why we are here and not out there working with the cars. Because Sandro Bellew ran 5:41, Johnny Lagg 7.56. So it's a big step, and he had to do faster than 5.41. I think you can make it, but Johnny Lagg upp i hög och gör Silvio Strauch den här gången då. En 5.60, English 5.62. Doesn't improve anything from this previous 5.53. And Johnny Lagg immediately up in smoke. That seems to be a lug problem. Yeah, and, I do agree and with Johnny Lagg that had a really well-working combination at the end of last year. And here we go. A couple of new things in the engine to run faster, and the whole base combination is gone. And I mean, we're talking about some really, really experienced guy around him. Christer Johansson is around. I mean, we're talking about a Swedish, tall guy that has been racing forever and actually started his career with injected nitro. And that is a couple of years ago. So, I mean, it's really noticeable. A couple of liters with nitromethane. Oh, yeah, he has over the years. And they can't really figure it out. No.
And the car does exactly the same as Isaac. Isaac's, yeah, They do father and son there. exactly. Okay, yeah, but next up, Timo Habermann, and he's up against Tony Bryntesson. So that is second qualifier and third qualifier that's coming up. Yeah, Timo Habermann is second qualifier, 5.42. 42, and Tony It's Bryntesson, close, yeah. 5.45. 300 of a second. Oh. So, this is And drag Timo racing. Habermann running a traditional top methanol engine in his and his brother's dragster there. That is methanol with the blower. And Tony Bryntesson is actually one of the first guys that brought back the A-fuel concept into this class. Tony Bryntesson. And Timo Habermann. Oh, I like when you feel satisfied, you know, when you got the timing between those cars and the burnouts and everything just, you know, you have a good feeling. So between those two cars, it's only 300ths of a second. And that's, Timo Habermann 542, Tony Bryntesson 545. it's almost nothing, you know. Yeah, but it's still there. Yeah. It's still there. It's typical drag racing, you know, when the split second counts and not the tenths, it's the hundreds of a second. .545 for Timo Habermann this time. Has a 542 since earlier. And Tony Bryntesson had to shut up when it was drifting towards the center line up there. Yeah, Quick look at the 60-foot times there. 0.92 for Habermann. 0.93 for Tony Bryntesson. yeah, both of them, they're going correctly from the starting line. And then you can see, it's once again, when the clutch, you know, locks up on the right side this time, and it's starting to drift and slide a little bit. Yeah. Yes, yes. And they have their hands full. They have to drive the car all the way down. Okay, and here we go. Tina Höst Nedregård in Yes. the left lane. And she drives a A-fueler. Currently fifth. Yes, and on the And right side. also one of the A-fuelers, Exactly. nitromethane. Sandro Bellio in the right lane, he's driving a funny car, but not the same. It's the same car, but not exactly the same engine. He drives As Stavlund. Stavlund, exactly. Yeah, yeah. This is an methanol Methanol and blower, with yes. blower. So you can hear when they are going into the staging lines. Oh yeah, you could actually There's hear a it really, big- really well when Tony was
was there. Yeah, exactly. You can hear heard the difference difference when they switched over to, let's Yeah. say, race mode, Yeah, high and- side of exactly. the And then you injection. can, if you listen to, in this case, Sandro Bellio, when he is going for the Staging beams. yeah, and he will try to handle the car to rev it up, and he works against the hand brake. It is actually the a clutch hand brake, pedal and yes. everything, and the RPM is about 8, Almost 9, 10,000. Yeah. It's I think it's this is extreme. And driving a funny car with that short wheelbase, it's oh. And I mean, quite interesting because the record for top methanol funny car Yeah. is still held by Johnny, Swedish Lindberg. Lindberg, yes. Johnny Lindberg, and that is actually a couple of years ago that he did that. And then after that he moved over to the United States, and I think it was before 2015 because he won in the USA 15 and 16. yeah. So it's And now he's a crew chief for one of the John Force cars over there in Nitro. Yeah. That's awesome. Okay, Sandro Bellio, number 1 in Qualifier, yeah. yes. And he had run 5.41. Tina Höst Nedregård is in pre-stage, and so is Sandro Bellio. Then we got the second light, it's on the left, and then we can hear Here Sandro comes the works rev, with the yes. car. And we got a green light. Sandro Tina. Bellio early shut off. Yeah, Tina Höst Nedregård tries to pedal the car, but yeah. Makes a 6:21 this time. And for Sandro Bellio, I won't even mention the ET there. No. Okay, so when we are going into the next class and leaving top methanol, Sandro Bellio is still number 1 with a 541 since yesterday. Timo Haberman is second with a 542. Tony Bryntesson is third with a 545. And Silvio Strauch is there with a 553, and Tina Höst Nedregård a 553 as well, but a couple of hundreds behind there. It's really tight in the top of top methanol there. And this is exactly how it should be. It should be, yes, and we love it. We love it. Okay, we have touch up before we Go are into Pro Stock Stock. car. That was really exciting, the last round of qualifying yesterday. Can you put the list? yes, then we should sir. see Yes, how sir. it looks. And Pro Stock car right now in the first Position, Jimmy Åhlund. 6.61. And right behind, Robin Norén, 6.63. Rickard Sundblom is third with a 6.68. Exactly. And as number 4, Stefan Anrid, 6.74. And Mikael Malmgren in the fifth position with a 6.79. That is the top 5 of Pro Stock, and that was one of the last European classes that ran yesterday evening. And it was damn exciting, actually. So while they are doing a little bit of touch-up to have the perfect track for Pro Stock,
Might take just a couple of minutes and we're on with Pro Stock Racing. It's time for some Pro Stock Racing. We got Simon Ekengren in the left lane with his Dodge Dart, and he runs against Robin Norén, Pontiac GXP. There's a reason why is there a number one at Robin Norén's car, because he's the European champion from last year. Okay, Simon Ekengren is out of the qualification. He's not qualified. He's not inside the ladder because yesterday they have some problems on the starting line and they had to abort and get back from it and back to the pit. So this is one of two chances for Simon Ekengren this Saturday at Tierp Arena to make two really good qualification runs.
6.63 at the right lane, Robin Norén. And in the left lane, we saw that Simon Ekengren he let off the throttle on it Exactly. again, and yeah. because he was close to the left, Left wall there. the yeah, wall, yeah. And, whew, but he, So but okay, he didn't hit it. Yeah, no, we got actually a proper qualification time for Simon Ekengren now. Yeah. So here we are. We do have 8 cars in the Pro Stock for the 8-car field there. And Robin Norén improved. The reigning European Championship, Robin Norén improved. Yeah, but with very small numbers then. Very small numbers, yes. But he improved, but he's still number 2 qualifier behind Jimmy Åhlund. We talked about Mikael Malmgren a little bit earlier and said that he had run a 7.79 only, and we know that he is capable to run a 6-second. Without a doubt. Yeah. Well, why not do it right now? Yeah. Take the chance. Have I mentioned the strict rules for No, Pro Stock? no, not now. Pro Stock, that is, to me, one of the most exciting classes because it's so very tight. And that's depending on the rules. It's strict rules, that is 500 cubic inches engine. It's naturally aspirated. You're allowed to have 2 4-barrel carburetors. You must have a manual transmission into it. And also the bodies are really strict how they can look. And that all ends up with a very tight class, where the races often is decided by centimeters, and here Mikael Malmgren goes. 6.74. But once again, we had a car that drifted towards the quite wall yeah, there. Yeah, and he's quite narrow, but he keeps the throttle down. He's good. He's a good driver. oh, definitely. I mean, I don't know how many passes he's done in the Pro Stock. A couple of millions. I would least. guess. I would guess. Yes, he's been into this class for years and years and years. I do remember when he was driving an altered in competition, but that is In the 80s. so It must be many in the- years. yeah, it's- Oh yes, that's the And 80s, he definitely. did it very well then. Oh yeah, oh, absolutely. Stepped over to Pro Stock and has been there since. Out there, Stefan Andryd with his Dodge Dart. In the 4th position in Pro Stock car right now with a 6.74. Rickard Nixon Sundblom in the right lane. At the moment 3rd with a 6.68. Stefan Andryd from Djursholm outside Stockholm, Sweden. Rickard Sundblom from Pargas in Finland. And the last thing the crew does in a lot of classes, but definitely in Pro Stock, that is checking the height of the wheelie bars, that they are even. Because the wheelie bars is a part of the chassis when it leaves the line. It really has to be perfect. Yeah, it's actually, as you said, it's a part of the chassis because of this to steer the car to make it go straight. Make it go straight.
Not that straight in the left lane though. No, but what can Rickard Sundblom do? 6 Oh, points. 71. He Yeah. has a 668 in previous, but it's right there, but didn't improve. So you have two cars that improved, haven't we? I think so. Yeah, but we didn't change the position within the qualification list. No. And I here we think- go then, yeah, we got Christian Sagelv. 2 cars left. We got Christian Sager in the white Ford Mustang, Mhm, and yep. he will run against Jimmy Åhlund, the number 1 qualifier. Yes. And I think it's hard for Christian to beat Jimmy Åhlund. Yeah, definitely. But he is actually... Christian Sagelv with that family-based little team. Yeah. I mean, a 938, he can do better than that. Yeah, he will run Oh, a yes. 6-second pass. But I think I don't remember the personal best that Christian Sager had. I don't think I don't know if he is on that list we got. And maybe we have to ask someone in the team a little bit later. But I do know that Ford Mustang is a one of a kind. You know, there's no other Ford Mustang in Europe, and I don't think there's so many of them racing in legal pro stock in the States either. You can actually ask me. His personal best is 661. Okay. So? Yeah, I looked it up. I looked it up. Yeah, I admit. So yeah. there is a chance then. Well, let's see what those two can do now. Jimmy Åhlund, 13-time European champion, but ended up second last year after Robin Norén. That's why Robin got a number 1 on his car. But Jimmy, so much experience, even from the United States. Oh, Jimmy Åhlund, 662, almost repeating what he has done previously. He has a 661 from previously, 662 now. Runs 338 kilometers an hour over the finish line there. And just a quick look at the 60-foot time, that is 0.99. Jimmy Åhlund, oh yes, he's right there. Yeah, it's a good looking run, but I looked those guys in the team, and they look at each other, and they didn't look that, you know, Satisfied. No, you know, the face, something, and shake their heads. Yeah, okay. No, Well, but- I'm kind of impressed though. Yeah, they made it 2 times, you know. They got a bracket car. Yeah. So before starting up Top Fuel, when we leave in Pro Stock car, Jimmy Åhlund is still number 1 with a 661. Robin Norén is second with a 663, and he was one of those that improved this round. Yeah. Didn't improve his position, but the ET. Third is Rickard Nixon Sundblom with a 668. Stefan Andryd is fourth with a 674. And Mikael Malmgren is fifth, also with a 674. And it differs 4 thousandths of a second between those two, Mikael Andryd and Stefan Andryd and Mikael Malmgren. Top Fuel. We are talking about, well, I can't actually,
it was 10,000 horsepower a while ago. Yeah, but I think it's 10 or 11. It's too much anyway. It is. Nitromethane. How much horsepower? It's all of it. All of it. It's hard to think and hard to believe when if you tell people the amount of horsepower in a top fuel engine, 11,000. Yeah. And I know there's more in the States because they have the ability to test runs. A little bit more than we do here in yes. But I mean, to get those 10,000 horsepower down at the track through the rear tires, that is obviously huge. But I mean, still, it's still tires. It's tires. It's nothing else than tires. Yeah, no. Okay, so what have we done so far? Susanne Kalin, the reigning European champion in top fuel, has done a 6:56 yesterday. Yeah, and they had big problems. Yesterday they had big problems with tire shakes, and so they had to not rebuild the car, but they have to, Did they have to repair it or small things? Yeah. Tire shakes. That's a terrible thing. Yeah, And Colin Miller, the Scotsman. Yeah, in the right lane, a newcomer for the class this year, did really, really well in his, was it a Little Anglia? It was racing before. But Colin Miller definitely has had a problem over the weekend, going up in smoke immediately. And actually at the last race up here, which wasn't the part of the European Championship. And yesterday, they were here, both of them, and he had the same problem there. Yesterday he had a huge problem with the reverse, and that's why he shut off the car. And when they they have to put the car back, and it takes too long time. Can you say that? So it was close that Susanne ran out of fuel. Okay. But now we can see that the timing is much better between the two. Not only with the teams, and it's even with the starter. So they talk to each other. I know that they have talked to each other. And this one looks much, much better for both of those teams. And that is how it's supposed to be. They're definitely leaving the line in a totally different way than they did before. Yeah, this is... a 6:35 for Susanne Kalin now and a 5:49 for Colin Miller. So that means Colin Miller is now the low qualifier in top fuel, even though we're not at the numbers we used to see over those 300 meters. Exactly. And if we look up in the sky... This is a perfect timing, because when those both top fuelers go in quite straight and go quite fast, then we have Tobias Sakharov in this Sakharov Aviation. He wanna be one of the guys who competed in aviation, it's konstflygning på svenska. Konstflygning, ja. Det är helt klart. Tobias Sakharov ifrån Uppsala, som han har gjort det här några gånger. Han har sett 3500 timmar i luften, kanske inte enbart i det här. Han har varit flyglärare och han har varit allt möjligt. Så det är helt, det här är, jag vet inte. Det är fränt! Och jag som inte ens var beredd på det var jättehäftigt när de kom in och åkte över banan. Ja, det är en Pitts S2. Det är väl typ det vanligaste. Alltså det är en Pitts S2. Ja, ett av de här planen. Jag tror att de flesta använder den här varianten av plan när man åker, alltså konstflygning som det kallas. Och sen är det är reglerat, så man ska alltså göra ett visst mönster. Vissa saker kan man göra förutom
Men det finns alltså en bas i hur man ska göra de här sakerna. Sen bedöms de också i en flyguppvisning. Sen finns det alltså, inte virtuellt, men någonstans i det här utrymmet som vi har här så ska man alltså hålla sig inom det här med flygplanet. Och med tanke på att man, ja vad ska man säga, det har ju G-krafter. Vi pratar alltså från plus 6G ner till minus 4. Så du kan ju tänka det och så ska du försöka hålla reda på... Och sen är det också... Sen är det rätt viktigt att man håller reda på upp och ner. Den här hårda saken som är på backen, den ska man ju undvika. Det är bättre att ta det lite uppåt. Och det där är också helt galet. Han gör alltså en inverterad looping. Han går alltså upp och ner. Så går han med huvudet utåt i en looping. Alltså om jag har så fått alla pengar i hela världen så skulle jag aldrig sätta mig åka bakom honom i den där rörelsen. Tobias Sakharov, det där. Ja, precis. Och han finns ju att följa på sociala medier. Sakharov Aviation på Instagram vet jag att han finns. Och de är ganska flitiga på att lägga upp saker och ting. Ja, och så liksom hur snabbt han går från att åka på ett upp och ner till att åka sidledes fast rakt fram. Men då finns det ju inga vingar som lyfter. Nej, hur gör de det där? Då får du kompensera med skevroder och jag tänkte inte på det. Jag tänkte inte på det. Det är inte riktigt som att köra en gammal Valiant. Nej. Den är ungefär lika grappstyrd, men jag tänker att det där, titta, nu går han går liksom så lågt. Över B-läktaren där. Och sen är det vad fränt. spaken i magen och precis rakt upp. Och så drar vi på en liten... Ja, sen försvann han, jag ser han inte. Alltså det där är fränt. Är han kvar? Jajamän! Hänger vi lite upp och ner. Tunnelroll, det är fränt. När man går liksom och så bara fortsätter man att skruva. Ja, det där är, jag vet inte. Flygplan är ju någonting som man aldrig växer ifrån. Nej, det är nog lite så. Ja. Det är nog lite så. Och jag tänker att vi har svårt att växa från resten också. Vi har helt enkelt Top Door Slammer redo samtidigt som Tobias Sakharov gör en av de sista, kanske sista, jag måste titta, det är en looping som gäller. Så går han runt och så skruvar han runt den och sen blir det en roll och så går han tillbaka ner. Där, mina vänner, skulle mitt hjärta ha slutat funka. Det enda jag tänker på när jag ser Tobias Sakharov här, han har fastnat i vinkelvolten. Han har fastnat i vinkelvolten, definitivt. Någon som inte har fastnat i vinkelvolten, det är Jesper Stenberg i högerbanan. Då åker vi Top Door Slammer. Just nu kval 7 med 4.32. Vi har ju sett liknande bilar innan. Då körde vi Pro Modified. Vi åker 402 meter. Det skiljer lite grann, eller skiljer ganska mycket i reglementet. Men bilarna för mig ser ju identiska ut. Och Jesper Stenbergs Corvette, den här Split Window 63, den här är helt Pro Mod legal. Han kan alltså i princip byta klass och åka Pro Mod. Men det finns en anledning till varför han åker Top Door Slammer. Och det är för att hans polare Jim Bergström och han, jag kanske inte har slagit vad, men de kör lite mer än de är av berömmelse. De vill ju vara den här som är första av dem som kör 3 sekunder. Stenberg hade lite problem igår med maskinen. De var rädda att kammaren hade gått ner sig. Så då hade de en Göteborgsresa i sikte. Men de slapp tydligen den. För de står ju som sagt här nu. Ja, en bit ut. Sen är det problem. Och det där har vi sett några flera gånger. Men en 15 på 60-foten. Ska vi sticka ut hakan och säga att det är inte topp? Inte i TD. Då vill vi under 1 sekund faktiskt. 5.73 är ju inte så mycket att skriva hem om. Men de är ändå med i stegen just nu. För vi kommer ju ha en 8 bilars stege här, eller hur? Ja, och då har vi en bump spot, Roger Nilsson. Alltså 4.33, det är banne mig ganska tufft. Och vi ska ju inte glömma bort att, vad heter det, nu tappar jag bort, Jesper Stenberg, han har ju kört 4.32. Ja. Så han är ju inte safe kanske, men han är ju definitivt
än så länge med. Någon som är utanför är Patrik Dubois som vi ser här, som inte såg igår någon av våra 2 kvalrundor för Top Pro Slammer. Ja, och även Jens Zimmerman. Så jag tänker, jag tar tillbaka det där med Jesper Stenberg, att han är safe. Men det är han ju definitivt inte. Däremot så fick jag ett litet skvaller tidigare av Jeppe, och så han skrev någonting om att vår vän Patrik Dubois hade ju problem igår. Han var ju inte ens framme. De hade tänkt ge upp. Okej. Men då var det någonting som hände, och då har jag en liten sån här skvallergrej. Jag måste ju läsa innantill. Och det tar lite tid. Ja, jag kan prata om något annat. Nej, men Zimmerman i vänsterbanan, just nu kval 10, 4.59. Dubois kval 9, 4.55. Och som sagt, tiden att slå Roger Nilsson är 4.33 som vi ser på tavlorna där framme. Vi har totalt 11 inkvalade bilar. Dubois, Zimmerman och Kristoffersson utanför. Zimmerman, Dubois, vänster högerbana här. Kristoffersson ser vi här i nästa par med Roger Nilsson. Det här är upplagt. Det som hade hänt med Patrik Dubois, han hade ju helt enkelt pajat lådan. Men Peter Kons hade tydligen en utväxling liggande. Så alltså en möjlighet till att, då skruvar de ihop den. De hade gett upp. De tänkte dra. Men de fixade det, och Patrik Dubois står på startlinjen. Och han har nu chansen att kunna köra sig in i stegen. Och det känns som att han tar den. Eller? Inte riktigt. Han kapar en hundring gör han ju till Ja. 4.54, men det räcker ju inte för att slå Roger Nilsson. Ja, precis. Vi ska sticka in emellan här. Jag fick in ett par glasögon, och det bör man väl nästan kunna känna att man har tappat. Ja. Jag vet inte. Det finns ett par, vi säger att de är lite halvrunda och lite så här, ja, men fina glasögon. Så har du tappat på glasögon så kanske du kan kontakta någon. De finns just nu i racekontroll och är inlämnade. Kommer du hit och ser bra ut i dem så får du dem. Exakt. Vi vill gärna ha ett kvitto på... Nej, jag skojar. Här då. Har de där för syns skull? Kan vara så. Okej. Vad sa bra? Vi är inne i Top Pro Slammer. Vi såg Jens Zimmerman i vänsterbanan, Patrik Dubois i höger. Totalt 11 inkvalade. Kvaletta just nu, Per Granqvist. Jag tänkte säga att personbästa stod som spön i backen här igår och i förrgår. Det gjorde det faktiskt. Men jag tänkte fråga Micke hur man säger det på engelska, men han äter en god kaka just nu så vi låter bli det. Per Granqvist kvaletta 3.84, Kenneth Lingvall kval 2 3.98. Båda de här åkte personbästa då. Hanni Flink 4.01. Anders Ed 4.08, Jim Bergström 4.09 som Micke pratade om här nyligen. Sami Toivonen 4.24, Jesper Stenberg 4.32 och så som vi pratade om Roger Nilsson på den 8:e och sista platsen för att vara med i elimineringsstegen 4.33. När vi får tecken att slå av. Vi har något problem där med en lampa som inte riktigt vill funka. Vi ser ju också hur många som krävs för att byta en grön lampa. Det är alltså 4 killar, minst. Så vi får se. 1, 2, 3, 4, 5 nu. Ja, nu är den väldigt välbytt om vi säger, om vi lyckas med det där. Men vad skönt att det var en stagelampa så att man inte behövde hämta stegen. Det är jobbigt när de är översta. Du får sitta på axlarna då. Är det Också väl jobbigt att hoppa? stå och jobba när alla sitter och tittar och människor sitter och kommenterar det man gör. Vi skulle väl aldrig kommentera något sånt där. Nej. Jag tror faktiskt att Björn hörde vad vi så. Han har tydligen radion inkopplad i sina lurar. Och det är såklart, det är inte en så här oviktig detalj att ha en fungerande stage-lampa. Det sitter ju 2 förvisso, men de ska funka och då är det enkelt att man byter den. Och då kan vi också fortsätta alldeles strax i Top Door Slammer.
Vad sa vi? Roger Nilsson, han har ju kört 4.33 och det var personbästa för honom. Ja. Då har han ju en anledning till att putsa det ytterligare. Sen har vi Björn Kristoffersson, han som står med den svarta Camaron i högerspåret. Han har 5.78. Och jag tror att Björn Kristoffersson, han är än så länge någon som försöker, dels så har han inte kört bilen speciellt många gånger. Men när han har kört bilen så har det funkat väldigt bra. Och de har tagit sig steg för steg. Små detaljer. Du vet ju hur det där kan vara. Det är inte till att vara världsmästare första dagen, utan man måste ju försöka skynda långsamt. Och det har de faktiskt tagit i beakt. Dessutom så sitter det inte vad ska man säga, de flesta åker... det sitter en Hemi-maskin i den där, så det är lite kul. Det är inte en LS eller någonting, utan man har byggt det så det är en turbomaskin, men den är baserad på en Hemi-motor. Också lite intressant kan jag tycka. Jag har ingenting emot LS-maskiner sådär, förutom att det är fruktansvärt fula ventilkåpor, men det kanske man ska säga. De är ju fantastiska på många sätt och vis. Men, och så är det någon som sticker ut och så blir det ett litet annorlunda koncept och så förhoppningsvis så funkar det också bra. Då blir man lite extra glad tycker jag.
Då har vi fått grönt ljus, eller ja, inte än men strax. Tummar upp i alla fall att rulla fram Roger Nilsson och Björn Kristoffersson. Vi åker alltså Top Door Slammer, halva banans längd 201 meter. Och det här är spännande som sagt. Vi har kvalåttan, Roger Nilsson i vänster bana just nu 4.33. Björn Kristoffersson kval 11 på 5.78. Och som sagt, Roger Nilsson har kört personbästa både 1 och 2 gånger. Kristofferssons 5.78 är jag osäker på faktiskt. Hur eller hur? Det vi ser på tavlan där framme 4.33, det är ju då den tiden man behöver åka för att ta sig in i stegen. Men det är tajt mellan Jesper Stenberg på 7:e plats och Roger Nilsson på 8:e. Jesper Stenberg 4.32,93, Roger Nilsson 4.33,38. Snabb huvudräkning säger att det då är 45 10 000 delar. Kanske. Och glädjande nog tror jag att också vi får fram precis alla inkvalade ekipage i Top Door Slammer. Kristoffersson är redo i höger banan. Vi väntar på Roger Nilsson i vänster. Vi hjälper honom fram där. Lämnar över banan till chaufförerna. Kristoffersson direkt in. Vi väntar på Roger. Drar ordentligt åt vänster för Roger Nilsson i vänsterbanan. Åker ändå 4.75 med avslag. Problem för Kristoffersson i höger. Går av linjen, sen tar det stopp. Och det ser väl ut som att vi har ett rejält läckage från Kristoffersson, tyvärr. Lite ryckig start här på Top Door Slammer. Vi kommer nog behöva lägga en liten touch på banan efter Björn Kristoffersson där i hög line.
Och medan vi håller på att göra de sista saneringarna, sista avslutande saneringen där ute innan vi kan fortsätta med Top Door Slammer, så har vi hittat en telefon. En telefon är upphittad och kan återfås mot beskrivning nere i Race Control. Det ligger alltså nere vid tunneln där bilarna och motorcyklarna kommer in. En telefon upphittad återfås mot beskrivning. Jaha.
Ja, då en olycklig sanering i högerbanan. Men med mycket professionella saneringsteamet så är vi klara. Och inte bara med att det är upptaget utan banan är återställd till det skicket den måste vara. Vi åker Det är fortsatt. betydligt mer avancerat än att torka upp lite olja som har hamnat på garagegolvet kan jag säga. Innan vi är klara och kan släppa på. I första par nu då, när vi fortsätter kvalet i Top Door Slammer. Sami Toivonen i vänsterspåret och Jim Bergström i högerspåret. Vad har vi de här någonstans då? Jim Bergström 5 just nu. Sami Toivonen 6 just nu. Och Jim Bergström 4.09. Men jag menar i toppen så har vi Per Granqvist som åkte en 3.84 sedan tidigare. Kenneth Lingvall 3.98. Hanno Flink 4.01. Anders Ed 4.08. Och sen har vi Jim Bergström på en femte på 4.09 alltså. Som det ser ut just nu. Jim som jagar första trean är bara 200 delar av en sekund från sitt personbästa. 4.09. Har åkt 4.07 som bäst. En hög 4.07,9. Men det gjorde han förra året. Sami har väl åkt personbästa varje runda i stort sett tror jag den här helgen. Hade 4.62 in med sig denna tävling och har ju nu... 4.24 nu, det är liksom... Det har gått rätt håll hela tiden. Och som vi pratade om innan Bumpspot här, vi har ju båda de här på en kval 5:e och kval 6:e plats. Så att de är redan inne i stegen. Men det känns väl inte riktigt säkert där nere va? För det blir 8 bilarstegar, då har vi ju 4.33 Roger Nilsson på bumpen just nu utanför Patrick Dubois, Jens Simman och Björn Kristoffersson. Det är Kristoffersson som vi såg här innan det som blev en sanering. Vi får Alltså, hoppas att han kan få ihop det där igen eller lösa det som var problemet eller upphovet till olja på banan. Ja, precis. Dags att gå in i stage och så kommer vi ihåg att nu åker vi alltså på halva sträckan, 8:e milen. De blåa flaggorna tar vi sikte på där uppe. 201,15 meter. Jim Bergström höger, Sami Toivonen vänster. Kan Sami förbättra personbästa ytterligare en gång? Kan han till och med gå upp till en 5:e kvalplats? .440 är ju ingen bättring från Sami Toivonen, men Jim Bergström... 4.08, jajamensan. Det är en förbättring, men han blir kvar på en 5:e kvalplats, hör du. 4.08,32, 286 kilometer i timmen. Hade han åkt? Ja, det är tusendelarna det hänger på där. 4 tusendelar av en sekund ifrån sitt personbästa. Men det blir väl en kvalrunda till här i eftermiddag vill jag tro. Det borde det bli. Jag är inte säker. Jag ska kolla. Men det borde väl bli det va? Vad man brukar säga, det är bara krana på lite till så hittar de den där sen. Nästa par ut, där ser vi två herrar som brukar ha bråttom. Det är vid vänsterbanan, Anders Ed med sin blåa Camaro. Kval 4 just nu på 4.08. Och i högerspåret Per Granqvist med kudan. Kval 1:an med en 3.84. Har åkt 3 personbästa helgen tror jag, åtminstone 2. Varav det ena är då givetvis det som man är kvalet där med nu, 3.84. Anders Ed som sagt kval 4 med 4.08. Har ju varit nere på 3.80 tider tidigare.
haft lite problemfyllda tävlingar, bland annat senaste deltävlingen. Där det bara varit 1 eller 2 kvalrundor och sen fick man packa och inte åka hem. Man var kvar givetvis hela helgen, men det vart inga mer körningar. Desto mindre... Vad är det som har hänt? Är det motorbekymmer? Jag tror det var växellådsbekymmer. Okej. Ja. Nu har inte jag full koll på det. kan ju vara så att Per Granqvist och Lenny Dell och gänget har haft problem de med, men det har gått betydligt bättre tidsmässigt för dem. Det är ju sällan så i de här klasserna att det bara är att rulla in bilen. Det är på nu som väntar på nästa kvalrunda. Det är lite jobb att göra emellan också. Tiderna slår alltså. Per Granqvist är just nu kvaletta. Vill vi såklart putsa sitt personbästa. 3.84 har han åkt. Anders Ed är kvar 4. Har åkt 4.08 som bäst. Så vi vill alltså se lägre än 4.08 i vänsterbana. Och vi vill se lägre än 3.84 i högerbana. Eller Per Granqvist höger. Där lämnar teamen bilarna. Nu är det upp till chaufförerna. Nu har teamen jobbat som små illrar fram till just det här ögonblicket. Ingen som vill gå in. Och där så. Jodå. Ja, Driftar ordentligt in mot centerlinjen. Per Granqvist där slår av i rättan tid så att säga. Och Anders Ed även han. Nej, inga förbättringar där. nej, men Anders Ed 0.94 på 60-foten. Just så, innan det börjar drifta för honom. Och vi kan faktiskt se hans spår jättetydligt, vi som sitter rakt bakom högerlinjen. Ja, ingen bättring då. Och de svarta spåren kan vi faktiskt se direkt från startlinjen, hör du. Nej. Men Per Granqvist fortsatt kvaletta på en tidigare körning, alltså på 3.84. Vad får vi fram då? Hanno Flink får vi fram i vänsterspåret med Willys-kupén. Kval 3an just nu. Och Kenneth Lingvald kval 2an just nu i högerbanan med Camaro 68. Lingvald som även han åkte personbästa igår, sista kvalrundan. När han åkte sina 3.98. Ja, okej. Var det första 3an för Lingvald då? Det skulle jag tro, för han hade 4.01 med sig in till den här tävlingen. Ja, okej. Ja. Det är en magisk gräns. Ja. Jag tar i ordentligt också, Lingvald i högerbanan. Hannu Flink i vänsterbanan har redan varit, jag höll på att säga 3 sekunders träsket, det kanske man inte ska säga riktigt. Har åkt 3.98 tidigare. Jag tycker det är lite intressant det där, för det är precis lika svårt att förbättra från 4.33 till 4.32 som att komma under den där magiska sekundgränsen. Men den känns betydelsefull, sekundgränsen där. Det är som man säger, desto lägre tider, desto absolut svårare är det att förbättra sig. Som vi sa då. Vi talar ju om att vi tar ut absolut maximal prestanda för gällande förhållanden. Och det är dragracing i ett nötskal. Ja. Och med en normalt sett kort distans på 402 meter. Och nu med en ännu kortare distans så gäller det ännu mer och maximera precis allt. Ser vi också 2 olika kombinationer. Hannu Flink och lustgas i vänsterbanan och Lingvald kompressor. Vi hade ju också tidigare turbobilar här i Jim Bergström och Sami Toivonen, Roger Nilsson, Björn Kristoffersson. Vad har vi här? Vi har 4.04 i högerbanan för Lingvald och 4.05 för Hannu Flink i vänster. Ja, ingen förbättring, men definitivt godkända reper, liksom impressive, men inte någon förbättring. Så när vi lämnar Top Door Slammer
Går över till Comp Eliminator alldeles strax. Per Granqvist, fortsatt kvaletta i Top Door Slammer. Kenneth Lingvall är 2. 4 Hanno Flink. Anders Ed är 4 och Jim Bergström 5. Och vi har 2 stycken under den magiska 4-sekundersgränsen och det är Per Granqvist med 3.84 och Kenneth Lingvall med 3.98. Hanno Flink ligger alldeles precis där och touchar på den här sekundgränsen. När vi då plockar ner flaggorna från 200 meters markeringen. För nu ska vi åka 400 meter igen eller 402,33. Då ser vi att det står BNA på båda våra bilar här. Och då pratar vi alltså competition. Så är det. Och NA, BNA, åker bägge två i BNA. Okej. Och där kan vi väl säga då att BN som står före snedstrecket, det betyder att det är viktklass B. Vi jämför volym på motorn och bilens vikt. Och N-et, det står för nitrous. Och A-et därefter, det står för halter. Det betyder att det är en vanlig bil och inte en dragster. B-nitrous altered. Så de här bägge två har alltså samma index att åka mot. Ett index teoretiskt uträknat hur fort en sån här bil ska gå som då har den här vikten, den här motorvolymen på 7,64. Bägge två har varit betydligt under det och vi tittar på kvaltvåan, Gidde, Gideon Liljegren i vänsterspåret och vi har kvalfemman, Max Hoffbrandt i högerspåret. En snabbare titt när vi kliver in i en ny klass här med Competition Eliminator. Niklas Heikkilä är kvalet och har varit det ett bra tag faktiskt. 2 är Gidde som vi har, Gideon Liljegren som vi har i vänsterspåret. 3 är Mikael Westberg. Jeppe Bergdahl med den här lilla dragstern med folkvagnsmotor är 4. Och det här är ju tjusningen lite grann för här blandar vi verkligen motortyper, motorstorlekar, vikter, bilar. Och i och med det här indexet lite granna som golf med handikappsystemet. Golf? Jajamensan, ja det har jag järnkoll på så du. Vänta, ska jag hämta näsan här, den slog i skärmen precis. Ja, här står vi jämfört dragelse med golf, det var spännande. Gidde, kan du förbättra dina 6,95? Max Hoffbrandt i högerbanan, kan du förbättra dina 7,09? Det är spännande som sagt att det är samma klassning här. Samma klassning på bägge två. Det är perfekt att jämföra direkt. .08 respektive 1,06 på 60-foten. Det är bra. Jajamensan, 6,94 på Gidde. Och Hoffbrandt då, nej, han förbättrar inte lite långsammare. Men jag tror inte att det tar upp Gidde förbi Niklas Heikkilä. Nej, det gör det inte. Men en förbättring. Nästa par ut ser vi då en blandning av klassningar. Vi ser i vänsterbanan Jeppe Bergdahl med sin dragster klassad F, eller G, ursäkta mig, inte F utan G. Vi har ju Robin Sattler bakom som åker i F. Jeppe Bergdahl G dragster, index 1030, har åkt 974 som bäst. I högerbanan ser vi Per Eriksson med sin Volvo C70 CTA. Index 709 har åkt 678, men där blir man kval 7. Jeppe Bergdahl befinner sig på en kval 4:e plats. Jeppe Bergdahl alltså vänsterbanan, Per Eriksson höger. Och här har vi, det här är så väldigt Comp Eliminator. Jeppe Bergdahl med den lilla folkvagnsdragstern. Vad vi driftade, Per Eriksson driftade in.
Men hanterar upp det hela, stannar klockorna på 7:11. Han har åkt betydligt bättre än det sen tidigare. Och det gäller samma sak för Jeppe faktiskt. Ingen förbättring där. Där har tuning-funderingarna gått lite åt fel håll. Ja, kan Jeppe Berglöf behålla sin reaktion så kommer han bli efter oavsett sen. Oj. 3000 delar. 3000 delars reaktionstid, alltså den tiden det är från det att lamporna blir gröna där ute tills bilen sätter igång tidtagningen. Och det gör det ju när bilen rullar framåt, eller motorcykeln rullar framåt. Jag får väl hoppas bara att det var någonting som inte kändes som det skulle där i bilen, att han väljer att släppa av så ingenting är trasigt. Han driftade, han var ganska all over the track där dessutom. Men här blir jag då lite bekymrad för en annan sån favoritbil, Robin Sattler. Rullades nyss förbi här. Rullade förbi, okej. Robin Sattler som åker en Cosworth-motor i sin lilla dragster. Har varit väldigt framgångsrik i klassen, men rullade åt sidan nu alltså. Och så har vi Fabien Dubois från Frankrike där ute nu. Kval 8 just nu, har åkt en 7:22 med den dragstern. Ja, ett index på 7:48. Åker i A-dragster, det är alltså en stor motor i en dragster. Hamnar i viktklass, vikt kontra motorstorlek A. Ja, 7:22 sen tidigare, åker en 7:19 nu, jajamensan. Hitta 300 Blir kvar på sin kvalplats, men här görs det burnouten så det heter duga. Verkligen. Jo, Dubois blir kvar på sin kvalplats men förbättrar några hundringar och det här gillar vi, ser du. Någon som förmodligen gärna vill vara kvar på sin kvalplats är ju mannen i högerbanan, Niklas Heikkilä. Just Kval ettan som åker en sån Mountain Pro-stock motor, en gigantisk maskin, men en sugmaskin med dubbla fyrportare. Och så har vi Christer Adén som har ett helt annat koncept som tävlar då i C Turbo Altered med sin Volvo S60. Just nu på 15:e kvalplats. Och för den bilen väldigt blygsamma 1388. Kan vi få se Christer Adén nu som vi vet kan åka rasande fort med den lilla turbomaskin i den. Vad har vi på Niklas Heikkilä sen tidigare då? Kvalettan. Han har åkt en 6:57 gentemot A-altered indexet på 7:37. Det är tillräckligt långt under index för att bli kvaletta alltså. Christer Adén bör ju vara någonstans nere på mitten sexer, om inte låga sexer, för att vara riktigt uppe i toppen. Ja. Kan han klara det den här gången? Sex. 52, en förbättring på Niklas Heikkilä och en betydlig förbättring på Christer Adén för till 7:55. Jag vill säga att det där är ett nytt personbästa för Niklas Heikkilä. Vad trevligt, ja, kanon. Och Christer, utmärkt. Tidigare 7:54 personbästa, nu 7:52. Ja. Nytt personbästa alltså på kvalettan, Niklas Heikkilä. Och Christer Adén får fart på sin Volvo S60, åker en 7:55, fortfarande inte under index. Behöver åka en hel del fortare, men nu kval 12, liksom lite säkrare in i stegen. Jesse Chmelevski är det från Vilnius, Litauen i vänsterspåret. Just nu var då kval 13. Åker också C Turbo Altered. Högerbanan Rainer Kittunen, Ford Torino från Kellokoski, då pratar vi Finland. Ja, det gör vi. Och Ford Torino, det är väl inte den absolut vanligaste bilen vi brukar se i tävlingssammanhang. Nej.
Kvaltid, som sagt. Ganska lång hjulbas, ja, i original, för det är ju inga originalbilar vi talar om. Men ganska lång hjulbas på en Torino. Vad hade vi dem på för kvalplatser då? Reine Kittonen på en 10:e kvalplats. Jesse på en 13:e kvalplats. Ganska säkra inne i stegen i alla fall. .7.14 i högerbanan för Reine Kittonen. 7.87 har åkt 7.80 tidigare på Jesus. Och det var det vi bjöds på i klassen Competition. Ja, okej. Så när vi lämnar Competition för du alltså den fjärde kvalrundan för Comp idag. Eller den här helgen. Ja, Niklas Heikkilä fortsatt i kval etta. En nytt personbästa dessutom på 6.52. Gideon Liljegren är tvåa på 6.94. Mikael Westberg 6.10. Jeppe Bergdahl 9.74. Och på en femte kvalplats Max Hoffbrand på 7.09. Här säger ju tiderna egentligen ingenting. Så vi åker mot ett index och det handlar om hur långt under index vi åker. Men det får jag inte upp på min skärm tyvärr. Vi får inte fram Mikael Westberg tyvärr som avslutade. Han var sist ut på banan igår. Just det. Och åkte riktigt bra. 380 km/h. Men... Och det var tillräckligt långt under index så att det blev för att bli kval 3. Imponerande. Tyvärr tror jag att det kostade på lite så att de kommer inte komma ut mer den här helgen. Okej. Trist. Vi får väl se. Annars, vi har ett par till tror jag. Lars Georg Johansson försvann ju redan första dagen. Problem. Den som han åker i princip en liten hot rod. Ja, helt med en hemma. kompressormaskin där det mesta faktiskt är byggt i hans garage. Han bygger en egen 326 kubiktums maskin. Och sätter kompressor på. Det brukar fungera väldigt, väldigt bra för honom. Men han sköt en stake. Vi såg inte Mikael Oranta nu. Vi såg inte... Nej, det gjorde vi inte. Vi såg inte Matti Rajamäki. Nej. Vi såg inte Robin Sattler. Han var i alla fall framme. Det är ju... Det är ett gott tecken, ja. Roger Forsström såg vi inte heller. Och nu ser jag att vi lägger ut så kallat russinpulver. Och gör lite konstgjord gummi en bit ut där. Så det innebär att vi kommer att ha någon minut här med pyssel där vi kommer att spraya det där. Och så har vi plötsligt gjort lite konstgjord gummi där ute. Ja, det är otroligt vad de kan hitta på. Ja, då kommer rapporten. Ungefär 20 minuter räknar vi att det här tar, den här förbättringen av banan som vi ska göra nu. Ungefär 20 minuter. Jag menar give or take, det får man ju vara med på. Men vi kommer att lägga russinpulver och spraya. Och då är väl ett alldeles utmärkt tillfälle att bege sig ner i depån. Eller på baksidan av A-läktaren där det då finns mat i massor med olika varianter. Och jag vet längst in i hörnan så ligger ju Beer Garden. Och där serverar de dagens som var något gott idag. Det har jag glömt bort. Jag hade en lapp alldeles nyss med vad det var. Men jag kommer ihåg att det var gott. Vi ska också definitivt bege oss till Speed Group-bussen. För där har vi möjlighet att bara gå in och säga till. Så är vi med och tävlar om biljetter till Speed Event Finals. Som är årets sista dragracing-tävling här på Tierp Arena den 25 till 27 september. Såg du nu alla bara stormar ner från läktaren när du berättade att man kan vinna biljetter? Ja. Vi kan dessutom vinna en rundtur med helikoptern för 4 om vi går och säger till i Speedgroup-bussen där på baksidan.
Det var så precis passande. som en timing så kommer helikoptern. Man kan alltså få en rundtur runt Tierp Arena. Kostar normalt ungefär 600 spänn per näsa och göra den där. Men det är faktiskt en rundtur som är väl värt pengarna. Asfränt att se den här arenan uppifrån och hela den gigantiskt stora depån på baksidan. Vi har ju alltså tävlande från 18 nationer på den här Summit Speed Equipment tävlingen. 18 nationer och det innebär att depån är jättestor där ute. Så ta ungefär 20 minuter. So we are working to lift the track, the level of the track just a little bit, and there's racing powder going on out there. And then we're gonna spray it. So we are talking about approximately 20 minutes, approximately. But 20 minutes is what they're talking about at the moment. So, well, 20 minutes. Let's go for some music.
Ja, och vi fortsätter att jobba med banan och det börjar närma sig att vi är där nu. Men jag har glädjen dels då, vi pratade alldeles nyss om att vi har en upphittad telefon. Går att ta sig till Race Control som ligger alldeles vid sidan nere i tunneln där bilarna och motorcyklarna kommer ut. Så får ni tillbaka den telefonen. Jag tänker när vi ändå är på upphittningsavdelningen så fick jag ett litet meddelande ifrån Welcome Center, alltså där du kommer in med tävlingsbilar och fordon och allting sånt där. Och där uppe finns det tydligen ett kort. Och jag fick ett meddelande nu så jag ska läsa innantill, kanske inte ordagrant men i närheten utav. Och då har vi tydligen en kvinna som hade tappat ett kort. Nu ska vi se. Det kan vara så. Man har fått in ett kort i Welcome Center-infarten som tillhör Marie M. Kvarnso eller Kvarnso, någonting. Okej. Ja. Så vet du om att du har tappat ett kort och heter Marie Kvarn... Så ber det upp till liksom infarten. Exakt, korrekt uttal. Men nu har vi efterlyst henne. Ja, och då finns det att hitta. Det finns alltså kort i själva stora entrén när man kommer in på området. Och som sagt vi har en telefon också. Och hur var det med glasögonen? Då har vi hittat ägaren till. Nej, vi har ett par glasögon också som finns här nere. Men sen då? Nu är det fritt för dig. Nu får du ta det där. Vi har ju en... Vi efterlyste innan, tänkte att det var ingen efterlysning, det var en uppmaning att ta sig ner till Speedgroup-bussen. Tack. För att ha chans att vinna en rundflygning med helikoptern som då passar på att åka precis när vi talar om det. Över området. Ja, det där var, det där hade vi planerat. Så det. Och här ska ni få höra. Vinnare av det, ni får ta ner till Speedgroup-bussen för vidare info. Men Åsa Lagerlöf, du är en av de lyckliga 4. Mikael Larsson, du är en av de lyckliga 4. Karina Svensson Gyler, du är en av de lyckliga 4. Och Fredrik Svärd, du är en av de lyckliga 4. Så att om ni 4 tar er ner till Speedgroup-bussen där ni anmälde er för att finnas med på tävlingarna, så kommer ni att få åka runt med helikoptern en rundtur runt fantastiska Tierp Arena och se allt lite grann från ovan. Och vi vet också att där kan vi anmäla oss och tävla om biljetter till Speed Event Finals som är den sista tävlingen här uppe på Tierp Arena den 25 till 27 september. Vad sa jag nu? 25 till 27 september, sa jag det? Jag tyckte det. Ja, det lät som så. Ja, då sa jag rätt. Det är alltså finalerna i hela EDRS-serien, European Drag Racing Series. Alltså sportsmanklasserna alldeles under EM-klasserna. Och vi kommer om en liten stund när vi har fått det här att sätta sig ordentligt. Den här lilla förbättringen på banan med russinpulvret och sprayningen. Så kommer jag att be oss in i Pro ET och Super Pro ET spetklassen, just så. Och då har vi ju liksom herr Kilman alltid med oss när det gäller den här biten. Ja, det är väl dags för den, jag tror det är 6:e kvalrundan för de här klasserna. Kanske blir det en till idag. Det beror på hur sent det blir, helt enkelt. Det ligger ju ett pass till lite senare idag, men vi ligger lite efter, så man vet ju aldrig. Vi kommer att köra in det tror jag. Det hoppas jag på. Det här med shootouten som är i ET Pro och Super Pro ET, hur går den till? Hur går själva... Du har ju förmodligen välkomnats in i den tävlingen på något sätt. Ja, det finns 2 sätt att ta sig till den här shootouten. Det är alltså inte öppen för alla, utan i första hand är det de som är event winners på någon av deltävlingarna i Summit Racing i DRS Series under säsongen. Fram till och med faktiskt förra helgen på Gardermoen. Yeah. Det andra sättet, det här blir inte så jättemånga. Dessutom så är det några stycken som är ofina nog att vinna flera event. Nej. Och man kan ju inte liksom få mer än en plats. Ja. Så att man kan inte stänga dörren för de andra då, eller vadå? Så att nej, man är klar, nej, man kommer inte, själv det hit. kommer själv, men då blir det inte så mycket show av det hela. Nej, det är sant. Men det
det är ju en variant som sagt. Men det andra sättet då, det är att man var topp 25 i serien, i denna serie. I den totala? Alltså inte bara eventvinnare utan du även... Och för att vara topp 25? Du var topp 25 och det var för en månad sedan ungefär. Det var Okej. efter den första tävlingen av 2 i Piteå. Ja. För då, vi måste ju liksom ha en framförhållning där både för arrangörens skull och även för utländska team ska man ha möjlighet att boka färjebiljetter och allt vad det är. Så att där fick vi fram ytterligare ett antal. Och vi slutade med att det var 20 stycken anmälda i Superpro ET och 12 stycken i Pro ET. Och det här innebär att för den 16-stege att det blir som full 16-stege, eller en haltande ska vi säga då, i Pro ET. Det är all in, alla får köra där. Men i Super Pro ET så blir det ju bumpspot-kval, så att bara 16 av de här, nu 18 som har kvalificerat dig. Bumpspot är lite kul på den här nivån kan jag tycka. Det krävs ju, men ska du köra en shootout då måste du vara med hela vägen. Du kan inte bara glida på bananskalet om man säger. Du behöver ju vara på tårna i kvalet. Här kör vi om en massa pengar. Japp. Och då ska det vara lite tuffare. Och vi kan återkomma till det med penningsumman och alltihopa. Men det finns lite twist till i det här, hur vi kör det här nu. För att på något sätt ska ju eventvinnarna premieras i det här. Och då har vi gjort det på det sättet att det är alltså 4 stycken i Pro ET och 6 stycken i Super Pro ET. De kommer att kvala om de första 4 respektive 6 kvalplatserna. De kommer att vara så få de bästa platserna i stegen sen. Det här syns inte i de stegar som blir publicerade nu, för det här finns ju inte i datasystemen, utan det här får man göra manuellt. Det blir figurerat på något sätt. Efter den sista kvalkörningen. Ja. Och för att det då ytterligare ska vara en fördel att ligga på den övre halvan av kvallistan, så gör vi då en provstege istället för en sportsman. En sportsman möter 1:an, 9:an, 2:an, 10:an och så vidare. Men i en provstege som möter 1:an, 16, 2:an, 15 och så vidare. Så att man får alltså på pappret en sämre motståndare om man är ju högre upp man är i listan. Och då har vi det här med prispengarna. Det är Summit Racing som har instiftat det här och bett oss köra det här sedan ett antal år tillbaka. Minns inte när vi började, 17 kanske, någonting. Och man trycker alltså in $10,000 per klass i prissumma här då. Men fördelas de pengarna i varje klass till placerade olika placeringar? Ja, de fördelas på det sättet att de som har kommit igenom första rundan är garanterade pengar. Och då blir det i det fallet så blir det $500 för de som åker ut i kvarten, som åker ut i andra rundan. Då är det $500 och det är ju bortåt 5,000 spänn i alla fall. Sen kan man se pengarna dubblas för varje steg. Okay, så att det slutar med att winner det är $4,000 och runner-up på $2,000. Och det är ju rejäla pengar på den här nivån ändå. Absolut. Och det är ju en extra sporre tycker jag. Alltså det är kul när man kan köra pengar på något sätt. Ja, det är ju som sagt inte så vanligt att vi har de prispengarna och framförallt inte på den nivån. Det här är ju, om vi tittar på Pro ET, det är ju en ren instegsklass. Och där kan man i princip ta sin bil från gatan. Och med kanske inte brutala modifieringar vara med att köra. Er speakerkollega Per Pippi Wilén vet jag, han åkte med en sån Audi V8 en gång i tiden och körde med på Kjula. Och han kom så många runder så att han var tvungen att åka ut på stan och tanka. Ja, men det är den och det är som sagt begränsningen alltså det sitter ju i säkerhetsreglementet. Ja. Så har du då en bil som gör 16 sekunder, då har du kanske ett lättare reglemente på grund av att du har inte samma hastighet och du åker inte på samma tider och så vidare. Precis. Så vidare. Det ska ha klart för oss det är ju att marginalen är otroligt små. Vi kvalar ju på dial-in. Förr i tiden då kvalar man ju på reaktion och sen var det dial-in i eliminering. Men nu kvalar vi även på ET. Och det här gör ju då att när man får ett antal rundor som nu 5-6 stycken,
de som har koll, de filar till det här ganska bra. Så jag såg nu i Super Pro GT, då tror jag vi har 5 stycken på under en 100-del. Så det är otroligt små marginaler. Och ska man uppnå det här så visst, du kan köra med en enkel gatbil, men du bör ju ha slicks för att veta att du kommer iväg lika bra varje gång. Och då ska du helst naturligtvis ha en diffad bakaxel. Automatlåda är att föredra, för du vill ju repetera din körtid gång efter gång. Och då ska det ju vara en automat som växlar ganska distinkt och även kanske på ungefär samma varvtal, eller om man nu kör det manuellt, men ändå att den växlar distinkt. Har du de här parametrarna, då kan du definitivt vara med din gatbil. Absolut. Mm. Och det är också som sagt, det är ju alltså det blir ju också en... Så det underlättar för att komma in i racingen på så sätt. Sen är det så här, vi har sagt att bracket racing eller E2 Pro och Pro E2, allting vad det heter, att det är en instegsklass. Ja, men det är rätt många som blir kvar och har gjort precis samma sak i 20 år och tycker att det fortfarande är lika kul. Ja, absolut. Samtidigt så fungerar de som både Pro E2 och kanske framförallt Super Pro E2 fungerar som klassen som man kör mellan sina heads-up-klasser, som till exempel mellan Street och Pro Street, eller kanske till och med mellan Pro Street och Top Door Slammer. För att när du liksom stegar upp, då är det mycket pengar, alltså om du ska kliva upp en hel sekund på en gång. Då kan du ta det via Super Pro ET och med tiden finslipa tiden och åka snabbare och snabbare och till slut är du uppe på nästa steg. Det är ju ett ypperligt tillfälle att träna på att köra bil. För dels så finns det många tävlingstillfällen och det är många, ofta så har man att det är stora startfält och det blir många runder. Så det är ett bra tävlingsmoment, kan jag tycka. Jag gillar ju den här formen av racing också. Och det är ju en fördel någonstans ändå att åka med en stor maskin som inte är så hårt rimmad. Kanske inte använder lustgas, för att du ska ju ändå på något sätt återupprepa din tid hela tiden. Det kallas ju consistency. Du ska hitta den här konstanten som gör att du vet vad bilen gör, och framförallt så du vet att du har en bil som under det här förhållandet gör x antal sekunder. Och sen kommer du få veta, ju mer du kör desto mer vet du att får jag en förändring bättre eller sämre? Ja. Då kan jag ju justera den lite grann. Då ändrar du på tiden istället för att du ska skruva på förgasarna eller på timers eller så. Så den biten är lite enklare. Men visst, om du ska hela tiden från tävling till tävling utveckla din bil och åka fortare och fortare, vilket då är den mest naturliga inom den här sporten, då ställer man till det lite för sig, för då får du börja från början igen med dial-inet och veta var kommer jag hamna nu någonstans. De som är hardcore bracket eller dial-in racers, de för ju bok på varenda repa, och då har man ju även plockat med parametrar som temperatur och lufttrycka och bantemperaturer och whatever. Så det här gör då att man kommer tillbaks nästa gång till samma bana. Då går man in och tittar på de gamla siffrorna. Hur såg det ut då? Vad har vi för luft nu? Ja, men då blir det så här, och börjar vi där. Och då ligger man ganska nära från början. Och de kommer ju att lyckas bättre än de som inte har koll. Ja, har du den noggrannheten och sen tar du med den. Och då, om du nu bestämmer dig för att du ska gå vidare åt något håll, byta glass eller kanske åka fort, och då har du en rutin på att föra bok på det här. Precis. Så det blir inte det, oj, nu måste vi åka och nu måste vi skaffa data. Nej, då har du redan den rutinen. Kanske redan har väderstationen och alltihopa, så att det blir ett naturligt steg bara att man kör på ett annat sätt då. Vi kan säga vi har ju i Pro ET så har vi ju både svenskar och norrmän och finländare representerade. Ja. Och i Super Pro ET har vi samma länder och dessutom en dansk. Så att det här är ju lite gräddan av ET-racers i inte det lite tanken med just att du kan köra en shootout och att du kommer in på det här villkoren? Grundkonceptet som Summit Racing körde i USA, det var att där var det ju inte event winners, utan där hade man track winners. Okay. För det kör man ju oftast på sin lokala bana och kör en hel säsong. Och den som
World of Track Winner fick då åka och så att säga representera sin bana i det här. Och nu har vi inte riktigt lika mycket här i Skandinavien som det finns och där sen, borta. Hur det är skillnad, jag vet ju att ett liknande koncept i USA där man åker alltså ET-racing eller den här formen av dial-in racing eller bracket racing. Det är ju enorma pengar. Ja visst, och det är ju det absolut största inom hela dragracing, alltså volymmässigt sett. Det är ju en jättebas man har där och jag tror till och med att det finns professionella bracket racers. De lever alltså på att vinna eller placera sig bra. Och sen finns ju det här contingency systemet väl utbyggt där borta. Så det är ju alltså, man undrar varför de har 87 dekaler på framskärmarna, så finns det ju ett skäl. Vinner man en sån tävling så ramlar det in pengar från var och en av de här contingency sponsorerna. Därför är det så stort där borta. Och det är ju ganska främt. Och det är klart, det kanske man inte kan dra fullt ut i Sverige, men det här är ju ett steg åt det hållet kan jag tänka. Och då kan en del tycka så, men varför ska det vara så professionellt så här på den nivån? Ja, men det blir bättre nivå på alltihopa då. Alltså, Jag håller med. Det är, och det ser vi hur mycket det här har utvecklats, kanske framförallt de senaste 10 åren. Och vi har ju också åtminstone i Mälardalen så finns det ju en tradition och det var ju Mantorp som drog igång det här. Vi pratade om det där igår, jag tror det var i slutet på 70-talet redan, så drog man igång. De kallade det för bracket, de hade hört att titta på i USA hur man gjorde det där, så att redan det drog igång. Så där finns ju en tradition och den spred sig också då när vi fick igång alla de här flygfälten med DR special och alltihopa. Då kom ju bracketklassen som ett brev på posten att fylla på med. Och det där har vi fortfarande, jag kan inte säga att vi har sviter av det, vi ser sviter av det, utan den är fortfarande kvar och den är ju stark. På de allra flesta tävlingar som jag har varit på, då har ju de här klasserna varit de största. Och det, vad ska jag säga, och det skapar ju bra racing. Sätter man sig in i det så ger det väldigt mycket underhållning. För är du helt införstådd med hur dragracing funkar, du vet att man åker först över mål, så börjar man snacka om att man ska sätta en tid som du inte får åka under hit och dit. Men det ingår ju också en hel del andra sätt att tänka. Du måste ju ta med dig liksom röd lykta, inte köra breakout, fortfarande vara före över mål. Så du inför ju massa moment som du behöver vara duktig på. Ja, och som vi har pratat lite tidigare om under det här, det är ju mycket tjurarackarspel i det här. Hur man... Ja, alltså, man ska inte nämna någonting, men det finns ju en massa sätt att göra som är helt lagliga, men lite fult spel och sådär. Och hur man sukar sin motståndare utan att göra det på ett fult sätt. Jaha, börjar vi likna oss färdiga med den här uppgraderingen eller upptouchen? Vi får hoppas på att det ger resultat också. Jag tror på den där delen av att man har tagit beslutet, att man behöver göra någonting åt det. Och då ska vi försöka se ett resultat så småningom. Ja, jag tänker också att är vi redo, för det saknades lite folk där kring bleachboxen, så jag tänker att det... Ja. Vill nog få lite värme, de har stått en stund nu. Och i Pro nu som sagt, alla de här är ju safe liksom, alla kommer att få köra eliminering imorgon. Så att det handlar egentligen bara om att hitta en bra plats för att få en så bra och gynnsamt läge som möjligt under elimineringen. Och eftersom vi som sagt hoppas på en runda till idag så blir det inte definitivt på något sätt efter den här rundan. Under kvalet nu så kan man ju också tillägga att vi har ju, alltså man sätter ju sin tid på bilen, men vi startar ju samtidigt. Imorgon är det eliminering, då blir ju skillnaden mellan de här dial-inen blir ju ett handikapp på granen. Så att då gäller det ju att inte
tänka på vad som sker i den andra filen utan sköta sitt eget race och komma iväg ordentligt från startlinjen. Det gäller att hålla fokus på sin egen uppgift som man säger och inte hetsa upp sig vad den andra gör. Nej, och speciellt gäller det den som ska jaga, om det nu skiljer. Det kan ju skilja i den här klassen och faktiskt uppåt. Nu har jag inte exakt tiderna på den sämsta, men jag tror i alla fall vi pratar om över 3 sekunder på. Och 3 sekunder är ganska långt när den motståndaren har stuckit iväg. Och då gäller det att hålla huvudet kallt och inte vara för hård på granen och röd lykta. Och sen kommer du då ha en betydligt högre toppspeed upp för mål än vad motståndaren har. Och då är det att beräkna, hinner jag komma förbi? Och hinner jag komma förbi för mycket så att jag dessutom riskerar att breaka ut, det vill säga köra snabbare än den tid jag har valt. Ja, och det är det här det byggs kunskap. Som du pratade om tidigare, att man för bok och man håller det här med sig. Kommer du tillbaka till en bana, här vet jag att jag körde så här. Eller jag satte det här dialet under de här liknande förhållanden. Har jag helt andra förhållanden, då kanske jag får bläddra in i ett annat datum. Hur hade vi förra gången vi var här och körde? Ja, men då hade vi det här och det här vädret. Då har man det här dialet att gå på. Då finns det ett litet bibliotek att plocka in möjligheter ifrån. Det svåra är ju som det blir imorgon då, att du börjar på helt ny dag. Och har man kört 2 runder idag och då vet man ganska säker på den. Men nästa dag är ju en ny dag och då får du ju ingen träning utan då måste du ju chansa lite. Kanske ha lite koll på vad bilarna framför. Breakar de eller om alla åker för fort, då kanske man måste ta det i beräkning. Ja, men det är ju det här som är. Då måste du använda den här lilla kunskapsbanken som du har byggt upp. Och lite fingertoppkänsla i högsta grad. Ja. Ja, Krille tyckte att det där var ingenting för honom. Använda skallen, det var liksom inte riktigt... Inte hans skap upp det. När... Jag vill faktiskt påpeka att jag har varit ganska duktig på bracket racing en gång i världen. På den tiden när det inte var något så. Vad det är på hela tiden. Det var nog på den tiden där man inte fick ändra dial-in mer än efter första rundan, tror jag. Här får vi ju ändra dels i kvalet då, eftersom vi kvalar på det sättet, men framförallt att vi får ändra under hela elimineringen. Jag tycker det är skitbra. Jag vet inte varför, men på något sätt så ger det också alltså alla ger en möjlighet. Och det kan ju vara så att bilen, den funkar inte. Den går inte alls som den ska. Och ska du då stå det här absolut snabbaste som du av någon anledning sätter, så helt plötsligt går bilen en långsammare, alltså 1 sekund långsammare, och då är du ju körd. Ja, visst. Vi har ju samma tävlingsförfarande i Junior Dragster och jag vet ju även där så sprang man runt och tittade på vad motståndarna hade valt för någonting i elimineringen. Och jag vet ju att i Pro 1 i alla fall så är det ju så att det inte skiljer så jättemycket, då kanske den snabbare bilen i sammanhanget, nej men skjuts, jag tar samma dial-in som motståndare så kör vi heads up. Och då är ju han i teorin, har ju en snabbare bil. Och då så att de kommer iväg ungefär jämsides. Då gäller det att vara precis steget före över mål. Men då kommer ju reaktionstiden in och det vet ju inte hur den andra har lyckats. Och då är det risken för att när du sticker fram nosen framför den andra upp för mål att du breakar ut. För att då har den andra haft en bättre reaktionstid, då breakar du ut. För du har din bil och ligger han dessutom väldigt nära sitt dial-in, då kommer det ju som ett brev på posten. Precis. Och det här som vi kallar för package, det är alltså skillnaden mellan, man slår ihop reaktionstiden plus skillnaden mellan dial-in och det man de facto kör. Det är ju package-tiden, alltså det sammanlagda. Och det är den skillnaden mellan motståndare vi har upp vid mål. För de har ju även tagit med reaktionstiden i beräkning. Och då kan det vara otroligt små differenser upp vid mål. Vi pratar ibland om några tusendelar. Det är mindre än så ibland. Det är ju nere på 10 000 delar om man säger. Det är och det är ju ingenting som man skulle upptäcka med blotta ögat. Liksom, nej, även om det står precis på mållinjen. Så tajt är det i det här i och med att man kan ändra. Och det är så att när bilarna kommer fram ur tunneln här, då den siffran som står på då, det är den som gäller, för då matar tidtagningspersonalen in där de ser. Men det har hänt att när de knappar fel, och så har du skrivit, då ser du också
på scoreboarden. scoreboardet, Där ja. står ju dial-inet som är skrivet. Och är det då fel kontra det som står på bilen? Då går man inte in i stage, Exakt. utan då gör man bara försöker uppmärksamma. ja. Men går man in i stage, då har man godkänt. Då har man godkänt det Ja. här dialet som är felskrivet. Så det gäller att vara vaken och se vad det verkligen står på scoreboarden. Jaha, Sofia Sandström i vänster, kan det stämma? Vi har bilar. Ja, känner jag inte riktigt igen dem, men vi säger väl så, vi litar på vad som står. Vi har Ronny Tekoniemi i högerbanan, Sofia Sandström i vänster. Och då ser vi dial 9.20 i vänster och 10.59 i höger. Kvar 11 Sofia Sandström och i högerbanan Ronny Tekoniemi, kval 10. Bägge två de här, de har faktiskt vunnit kvalatid som event winners. Så Okej. de kommer att vara garanterade en av de 4 första kvalplatserna i slutändan. Men vi struntar i den nu. Du kör din kvalvisa som du ser. Den är ju ändå rätt på ett sätt, för att alla andra kommer ju i rätt ordning på något sätt. Och det säger ju en del om deras kapacitet också. Kortet är under kontroll. Det kortet som du fick där. Jaha, Det är under kontroll. ja, bra. Nu får vi en liten sidohörning av att det här kortet som vi har efterlyst ägaren till är återlämnat, och då är vi tacksam för det. Sofia Sandström mot Ronny Tekoniemi, och då ska vi se vem av de här som är närmast sitt satta dial in. Vi har ett litet breakout till vänster, 9.02, betydligt snabbare än man tänkte, och sen Ronny som går prick en tiondel långsammare än det här tänkta dial-in. 10.59 är dialet, men 10.69 är den sluttiden han får efter 402 meter. Niklas Westin, Pontiac Trans Am i vänsterbanan, 10.46, kval 3, och sen har vi Julia Tikkaja i höger med den här orangea dusten, 11.84. Nu ser en röd lykta i högerbanan, men i en kvalificeringen så påverkar det inte förfarandet. Och vi har 11.89 för Julia mot 11.84 i dial, och i vänster 10.51 mot ett dial på 10.46. Så man är en bit ifrån. Och nu har vi kört ganska många kvalomgångar. Då brukar det också vara så att man har liksom hittat sin plats i kvallistan. Det är sällan man upplever att det är de här enorma hissåkningarna, utan det brukar kunna vara att man är i det närmaste där bilen och eller chauffören, föraren, de har hittat. Ja, fast det är klart, ligger man långt efter, då har man ju misslyckats någonstans i tänket. Men jag tänker också att efter 5 delar, efter 5 runder, då brukar man inte ha varit, då har man lyckats redan. Ja, att man gör det andra, tredje kan vara, men oftast 5-6 där någonstans, då brukar man ha hittat sin plats. Monica Aspen i sin Roadster, en 34 Roadster, har 9.90 mot Stefan Nilsson i Novan. Den där är fin den, ifrån Eskilstuna är han, och har satt 10.64. Stefan var ju runner-up här på junitävlingen. Det var det som räckte för honom för att kvalificera sig. 9.91 för Monica Aspen, men jag tänker att en 100-del påverkar inte resultatet. Det brukar vara att man får... Nu, det här är någonting som jag kan sakna med det här tidhållningssystemet. Att vi har en liten huvudräkningsruta som talar om hur nära och hur långt man från man är sitt dial-in eller index. Och det är samma sak i stock, superstock eller competition. Just att man ser, för jag är klappkast på att räkna i huvudet. Jag kan säga att jag är väldigt snabb på det, men jag är långt ifrån att det blir rätt. Anders Edin då, som ju är kval 2 och jag är inte förvånad. Sen har vi Lars-Erik Jonsson från Delsbo Mustangen, kval 6. 10.66 vill du se vänster och 10.24 i höger. Vi får 10.68 för Edin, då behåller han platsen, och 10.27. De är alltså 100-delar, 2 stycken för att vara närmare exakt. Båda två de här herrarna. Här har vi fjolårsvinnaren i... Ja, det var nog både i shootouten och i serien, John Tidé. Ja, och John Tidé, det är också ett typexempel på att man ju mer man kör desto bättre tur har man. Han och Anders Edin, de är överallt. Och då brukar det ge resultat. I högerbanan Hannu Kovaka i en Rambler. Och han siktar på 9.58 medan John Tidé i gula Mustangen, han siktar mot 10.57.
Ja, gick lite snabbare där faktiskt. 55 där för till det, så han är 300 och 200 delar under, medan han i högerbanan, han missar med en 100-del ungefär. Men jag tror också att nu börjar det bli tight, så nu behöver man nog ner på 1000-delen för att det ska bli skillnad. Det blir lite chansningar, men så lite för mycket breakouts ändå tycker jag. Det kanske borde vara lite grann åt andra håll istället, att man sänker dialing lite grann mot vad man har kört innan då, för att chansa lite. Vi ska titta på Peter Häggström. Den där Camaron har alltid gått iväg så otroligt fantastiskt bra. Nu ska jag inte säga för mycket. Jo, han gör det igen. Man tror nästan det är stock-superstock. Ja, den går exakt iväg som den bästa stocker. Och Tom Eriksson från Edsbyn i högerbanan satsar på 10.05. Peter Häggström i Camaron 10.40. Ja. Och vad har vi? Är vi i närheten? 10.408 på Peter Häggström. Ja, och ger det då någonting som ändrar? Ja, han måste närmare än 8000 härifrån för att det ska bli resultat. 10.10 i högerbanan, 500 delar ifrån för det är tufft på riktigt. Edsbybon. Nu lär mamma läll. Jag slutar sagt läll. Ja, nu byter vi klass också. Då har vi har haft ett break där på 9 sekunder på Pro ET. Det är det snabbaste man kör. Och nu ser vi snabbare än 9 sekunder. Exakt, och då gör vi det tillsammans med Johan Mors. Han åker en Dynapac Alltred hemma i Östersund mot Micke Nilsson. Han är lite han var brukar vara omöjlig, men jag måste säga att jag är lite förvånad. Det är faktiskt så här, Micke har ju vunnit serien i flera år och han har varit med och kört shootouten varje gång, men har inte fått till det i shootouten något av åren faktiskt. Och han dubblerar väl den här, han kör den här shootouten plus att han är i superklassen, superklass. Och där tror jag att han var kvalet minsann, i alla fall under någon av rundorna. Micke Nilsson ska köra 7.80 medan Johan Mors, han vill ha 8.57 när han går över mållinjen. Ja, 700 från för Nilsson, 7.80 och för Johan Mors 8.57, då räknar vi lite snabbt. 8.64 till 8.57, då är man en bit ifrån. Inte tillräckligt nära sitt satta dial-in och då blir det problem. Man får helt enkelt ingen bättre kvalplacering. Martin Larsson, han vann ju i Norge, Gardermoen. Ja, han har faktiskt vunnit, han vann Norge också. Han har vunnit 2 deltävlingar i år. Så han är till de här 6 stycken, precis som Micke Nilsson nyss då, som kommer och kvala om de första platser i den slutliga kvallistan. Och sen är det så här, vi ser att Martin Larsson i vänsterbanan, han kör ju en dragster och det får du göra i Superpro ET. Ja, och det får jag rätta er, det gjorde jag igår för att när jag satt här med Christer, att man får även åka Alltred och dragster i Pro ET. Okej, ja. Så det är fria chassityper där också. Bra, då vet vi det. Så här har vi väldigt blandat, både dragsters och Alltreds, och som jag sa igår, vi har ju till och med haft Stavlunds med Fannekar då. Vi kör ju, de kliver upp lite. Ja, precis. Oskar Hämmenkorp i högerbanan, siktar på 8.90, Martin Larsson 8.38. Oskar kommer att kliva upp i toppdårslammer nästa år. Så att och jag tänker, tar han med sig sina reaktionstider upp i toppdårslammer och ta och se till 3000 delar i reaktionstid. Ja, och han åker 300 från Dailet. 8.36, 200 under för Martin Larsson. Och då gör man ju sig inte själv rättvis direkt. Kristina Nygren då, som är ju uppe ifrån Vännäs och har kört väldigt mycket tävling och kanske väldigt många gånger i den här dragstern. Och även eventvinnare i år, så att hon sitter safe i det här och hon är ju dessutom redan nu på andra plats i stegen. Men motståndaren Fanny Andersson, hon ligger i det här läget utanför. Det är 16 steg som gäller, så här åker vi alltså Bumpspot och Hans Nielsen, det är han med Novan som ligger på bumpen. Fanny Andersson vill ju såklart komma in, hon siktar på 8.12. Jag har inte hunnit prata med Fanny eller crewchiefen Mats någonting. Ja just det, vi kan inte se där, men hon måste helt enkelt förbättra sin tid kontra dial-inet för att kvala in. Och då måste hon göra det så pass bra så att hon hamnar över den 16:e platsen. Ja. Eller in på den 16:e platsen är väl det minsta man kan begära. Ja, vi kör alltså emot 8.12, 9.0. Då är det ju... Nej. Släppte av där, hade problem med något. Och det har du inte råd med. För du hämtar inte igen ett ET. Du kan inte pedala och tro att det blir bättre. För det går så fort, de här små 100-delarna, 1000-delarna som krävs
i den här klassen. Janne Söderqvist från Finland i vänsterbana, Pontus Garefelt från Sundsvall i den högra. Pontus har 7,80 medan Janne Söderqvist med den här gula transärmen har 8,74. Ja, Pontus brukar vara säkerheten själv när det gäller att hitta sitt dial-in. Och jag kan väl tänka mig att hur långt de är ifrån. Jag vet inte, 7,83 är den bästa kvaltiden, alltså under bästa rundan. Och då vet jag ju inte, jag har ingen aning om de satte dial-in på 7,80. Men det borde väl rimligt vara så 9-10 tusengar ifrån. 38 000. Ja, skitsamma var det just nu. Men vi får se att det här ska väl gå vägen. 7,80 siktar han på. Söderqvist 8,74. Ja, 7,83, 300 ifrån för Pontus Garefelt. Och det blir ju inget bättre för det. Janne Söderqvist skriver väl upp ett snap så de växlar i princip plats. Mats Arntzen Vanvik i en Thunderbird nu då. Tröndebird mot Julie Andersen. Här har man varit exakt samma dial-in. 8,41 både vänster och höger. Så här har man alltså, om det har varit en eliminering, då har man inte haft någon särskiljning på granen, räkna ner granen, utan här har man kört heads up. Det är tufft. Det är inte ofta vi ser det, om det inte nu som jag sa att man gör det av lite psykologiska skäl. Fast det är ju ingen tillfällighet. Så tittar vi på deras bästa kvaltider, då precis. ligger de på de är ju 8,41. De har ju dialat på sitt föregående sina bästa kvaltider. Så här är det alltså bilar som går 8,41. Ja. Så hade det här varit en eliminering, då har vi kunnat räkna med att då är det reaktionstiden som avgör. Precis. Och då hade vi inte haft någon fördel. Det skiljer 200 i reaktionstider mellan de här. De är identiska 60 fötter. De här kan ju hålla varandra krokar vid mållinjen. 8,64 mot 8,46. Ja, fördel Julia Andersen. Men ingen förändring i Nej, det stora. men det är ganska kul när man ser de här rutterna. Ja. Jag är inte förvånad. Janne Hallman. Inte ett dugg förvånad. Janne Hallman ifrån Borlänge med 142an gör en herrejösses burners. Och det här tycker jag är ännu bättre. Gör man långa burnouter, då ska man banne mig backa tillbaka snabbt för att inte ta tid ifrån sin motspelare, höll jag på att säga det. Ja, det ser lite smårugget ut, men har koll på grejerna. Och han är tillbaka, han är före tillbaka och han är klar innan Even Nilsson i det här fallet. Even Nilsson som just nu då ligger allra sist i kvallistan måste också förbättra sig nu om man ska ha chans att få åka eliminering. Jag tvivlar faktiskt, för precis när de släpper transbreaken då blir det problem. Och nu har han Hoppas jag får stoppa. Ja, skärmen ut, allt ser bra ut. Så lite ruggigt ut av det. Ja, lite överallt. 8,28 för Hallman, så han går ju under dialet. Han hade 31, går i mål på 28. Och högerbanan fokuserar vi på helt andra saker, men ganska övertygad att man inte var i närheten av sitt satta dial. Åkte väldigt långt den här gången. Har vi nästa Norge mot Sverige, Erik Johan Engeset i vänsterbanan i den gröna dragstern, och i högerbanan är Jimmy Larsson som nu har varit bäst av alla så här långt och har en kvaltid som ligger 1000 över dial-inet. Och då har man ändrat dial-in från den kvalrundan, för jag kan tänka mig att man dialar 7,92 då. Nu har man satt 7,90. Man har tagit bort 200-delar, förlåt. Kan mycket väl vara en väderstations... Ja, eller att den här nybyggda maskinen som de satte ihop börjar gå till slita in sig. Ja. Och då räknar man iskallt att nu kommer den att gå 200 snabbare. De missar alltså alla tre körningarna i
torsdags och körde 2 runder igår och då åker man på dive direkt alltså, och med tanke på det slit de har hållit på med under veckan så är det fantastiskt att få till det på det sättet. Vi såg ju tidigare en annan Larsson, Martin i Dragster, och det är ju brödra Skaran, Yes. Larsson här från Nyköping. Ja, de är lite inkluderade allihop. Vi ser Jonas Larsson står bakom och tittar och så tittar vi på läktaren. Då sitter Susanne och tittar. Hon har suttit där sedan klockan 8 i morse tillsammans med något av barnbarnen. Jajamän. Och vi ska se då, Jimmy Larsson 7,93. Riktigt åt andra hållet där faktiskt. Exakt, 8,70. Då är det åt fel håll för Erik Johan Engeset i vänsterbanan. Så där var det lite högt och lågt åt alla håll. Jimmy the Snake heter han. Han kallas för det, Jimmy Larsson. Okej. Men jag tänker inte riktigt förklara varför. Jaha, då har vi Amanda Sjöström Andersson från Sollefteå i vänsterbanan. Yes, Uffe Zackrisson i den här dragsten Ja. han landar på en 15, så han är ju med i stegen oavsett, tänker jag. Det ligger ju lite farligt till det Ja, naturligtvis. absolut. Han kan inte känna sig så trygg. Dial in där för Zackrisson 7,76. Amanda har satt 8,15. Och då är vi lite bortskämda, tänker jag. För de här tjejerna, Amanda och Matilda, de brukar ju vara med och vara lite tryggare med. Nu ligger man, ska jag säga, enbart på en 12:e plats. Det är väl att ta i. De är ju safe på så sätt, men Det är också lite hårdare motstånd nu eftersom vi tar lite från Norge och Finland. Men å andra också, sidan så. sätt, då brukar ju vara den där delen av hårt motstånd, tänker jag. För det är ofta någon av de tjejerna är med högst upp och längst ner. Ja, lite för snabbt fortfarande. 8,13, 7,80 höger, 400 ifrån för Zackrisson. Är det så att det är sista par ut nu i Superpro 1 i den här rundan? Då är det Dina Ose från Geiranger i vänsterbanan, sen Bantam Altred mot Hans Nielsen i Novan. Och Hans Nielsen han sitter på bumpen. Han ligger på bumpspotten Och hon kan inte 16. bli bortkörd därifrån heller, för att Dina Ose är som 3, så hon sitter säkert. Ja. Och Fan Andersson och Even Nilsson har vi redan sett. Så då är den här kvalomgången placeringsmässigt, alltså bumpspotsmässigt ska vi säga, den är ju ganska klar. Hans Nielsen kan ju avancera givetvis. Det kan ju vara en bra idé med tanke på att vi förhoppningsvis får en runda till idag, och då kan ju allting hända. Och det är ju också så att de här som är direkt kvalificerade, alla de är ju framför honom, så han är ju på en riktig 16:e plats just nu. Och det är väl inte favoritplatsen? Nej, då får du möta kvalettan. Ja, Eftersom det är provstege. och är det dessutom sista kvalrundan som möjlighet som bjuds, då är det ju lite svettigt. Ja, nu vet vi ju inte det, och det vet ju inte någon hur det blir. Om det är det Nej, sista och eller då om det vill man ju innebär- absolut därifrån, Ja. tänker jag. Okej att man är inne, man har chansen att gå vidare. Du kan slå ut kvalettan, Jimmy Larsson. Vi såg ju nyss att jag ska inte säga att de misslyckas, men de var 300 ifrån Dialet. Jo, om vi säger så, allting kan ske, och gör det ofta också. Så att sådana som inte har prickat på hela helgen, Ibland så sitter den. Precis, och så ibland så elaka rödlyktor kan dyka upp när man minst anar. Ja. Man tänker det här är liksom inga problem, det här är en promenad i parken. När vi kommer till elimineringsdag, då är det ju allting resetat på något sätt. Då börjar vi från början. Anledningen till varför vi har liten fördröjning är att vi har en herre nere i banslut. Jag tror att det är den här i alla fall. En av våra spotters banarbetare som ju går ut och tåar sig fram över filerna och känner så att det eventuellt kan finnas någonting som bör tas om hand. Nej, hon stänger av bägge bilarna där. Det är någonting som måste kollas upp.
Jaha, Jimmy Larsson, Kristina Nygren, Dina Os. Ingen placering 1, 2, 3. Och kanske inte så mycket längre ner heller. Någon sväng såg vi där. Annars så har det varit ingen större skillnad. Okej, då är vi redo. Det var inte svårare än så. Det är nog som åker en sån här Bantam. Det är väl Austin från början, tror jag. Inte helt ovanlig i åldersammanhang. Hyfsade reaktionstider måste jag säga, och då kanske de förs med åt ända upp och vi ska sikta mot 865 höger, vi siktar mot 18 vänster. Vi är en bit ifrån både vänster och höger, 822, eller långt ifrån, vår 400 delar, men vi är lite bortskämda så vi säger det. Vi vill räkna med tusingar för att särskilja. Och ska vi se då Hans Nielsen 873 mot 865, där är man en bit ifrån. En tiondel i den här formen av dragracing kan jag väl utan att skämmas påstå är att det är lite för långt ifrån. Så, tackar Kihlman för en ordentlig redogörelse om vad den här shootouten handlar om. Och det är bra. I och med att inte vi kan den riktigt så där 100%. Det är så mycket vi ska kunna vara bra på. Så ibland så glömmer man detaljer och då är det perfekt att vi kan lura hit Kihlman och förklara. För då kan vi skylla alla fel på honom, tänker jag. Men det är ju lite speciellt med den här shootouten. Men när man tänker på det, det är fränt. Man bjuder in crème de la crème till en tävling som inte ger poäng utan ger deg istället. Det är ett spännande upplägg alltså. Absolut. Så är det. Hur du, vad har vi på gång då? Vi ska åka motorcykel. Vi har flyttat om lite grann i tidsschemat, så vi kommer att åka European Championship och det är motorcyklar och vi har Super Twin börjar linea upp här bakom. Och jag ser en Rolfstad Junior gör sig beredd. Och då håller vi en tumme för att det funkar. Och om inte jag minns fel så fick han backa av i föregående runda så att han fick kliva av och ta bort cykeln. Någonting hände, vad vet jag inte däremot. Men vi behöver väl kanske få en liten... Jag tror nästan att han skulle absolut vilja ha en ordentlig runda i kroppen för att det där ska bli bra. Per Bengtsson, Marcus Christiansen, Svein-Olof Rolfstad, Anders Jensen, Martin Bühler. Topp 5 i... Super Twin. Yes, Super Twin bike. So we are going into the 4th round of qualification for the European Championship classes. And we're starting out with Super Twin bike. It's John Rolfstad that slowly rolls into the bleach box. Well, the fact is, we were speaking in Swedish previously. Yeah. John Rolfstad is not qualified at all. He doesn't have a proper qualification time. So let's keep our fingers crossed that we got the younger version of Rolfstad into the qualification list. Well, he's going to get a time, but he will definitely not be high up on that list. 13.45. But that means that we now have 12 bikes qualified in the Super Twin bike. And it's going to end up with an 8-bike field. So in the top
the top of the list right now, that is Per Bengtsson with a 6:15. Marcus Christiansen is second with a 6:31. That is quite a step between 6:15 and 6:31. Then Svein-Ola Rolstad in third position with a 6:55. That is top three. Erling Oppheim. Erling Oppheim is still outside. He's 10th now. Definitely up in smoke, drifting towards the center line and shut off. So his prior run at 8:70 stands at his best qualification time, and that means he's in 10th position. And in the next pair, coming up in just a couple of seconds, Marcus Christiansen. That is solid qualified as second at the moment, 6:31. But can he improve that? And Martin Bühler is on the right side, and he's 5th right now. Marcus Christiansen does his typical burnout when he wiggles the bike just a little bit. He definitely wants heat in the tire all over the surface there. Both bike goes to the right, and we have Martin Bühler into the wall actually at 200 meter, could it be? Yeah. Yeah, 150. That looked scary. Both of the riders there has a lot better from previously. Marcus Christiansen that is in top of the championship at this very moment. Yes, he is. Yes, he is. On 69 points. But since this is the second round of the European Championship, it might look a little bit different when we leave in here tomorrow evening. It will be a very interesting development for the championship, since it was quite a few of the
of the Super Twin bikes at the first event at Santa Pod in late May. It was actually only Marcus Christiansen, Anders Jensen, Roman Sixta, Chris van Nimmen and Martin Bühler there. So a little bit clean up after Martin Bühler there, and I do hope that Martin Bühler is okay, because it was quite a good impact on the wall. But as we said earlier, it looks worse than it is when bikes are in that type of touch. It looks a lot more worse than it actually is. Yeah, but I think he hit it pretty hard, then, and I hope he's okay, so he don't have any hurts or the injuries. Okay, as you said, we had a quick brush and before we let the rest of the guys go down on the track. Yep. And yep, we do have the Beast, and that's Jensen, isn't it? Yeah. Yeah. Jensen, that right now is second in the championship, in the European Championship for Super Twin bike. Yes, right now in the fourth place in the qualification, 6.81. He's right there. Yeah. Yeah. So where we are at the moment, well, I think I said that a couple of minutes ago. Per Bengtsson at the top, Marcus Christiansen is second, Svein-Ola Rolstad third, Anders Jensen that we have here is fourth. And Greger Johansson, Martin Bühler, Martin Bühler, sorry, is 5th. fifth, and Greger Johansson is sixth. That's the way it is. And outside the 8-bike ladder at this very moment, Frank Åslund, Erling Oppheim, Olaf Menzi and John Rolfstad. I mean, with a feel like this, it actually feels just a little bit shame that we only have 8. Stipulated that it is only 8 that will run. Who's on the bump? It's Chris van Nimmen. 778. Okay, we saw a thumbs up from the guy in the tractor, and we have started up the next pair. That is Per Bengtsson and Anders Jensen. Prata på du. Jag ska bara försöka sänka medhörning, för det låter väldigt starkt i mitt öra. Alltså, jag kanske pratar högt och jag kanske är lite upphetsad. Jaha, ska jag hålla mig undan?
Per Bengtsson coming back from his rather long burnout, and here comes Anders Jensen. That I guess is going to do just a short one. Yep, exactly like the plan. Yes. Per Bengtsson ran it. That was yesterday, wasn't it? That 6:15. Yep, it was that was yesterday. Yes. Let's see if he can improve that one, and let's see what Anders Jensen can do. He has a 6:81 as his best qualification time. Let's see what they're doing now. It's pretty close to the wall then. That was pretty close to the wall for Per Bengtsson. Early shut off from both of them. 8.99. Per Bengtsson in the left lane, almost scrubbing the wall. On the left side. On the left side. On the left side, this yes. time. And Anders Jensen up in smoke, and then we have some. Wasn't any nice run for none of them. None of them, no. 7.64 Anders Jensen. Okay, time to start up. There's Chris van Nimmen in the left and Roman Sixta Oh yes. in the right. Chris van Nimmen is 8th. He's on the bump. And Roman Sixta is 7th. Super Twin, 2 cylinders. Nitromethane. Some with blowers, some without blowers. Roman Sixta was straight as an arrow, but something happened out there. Chris van Nimmen drifted just a tiny little bit. But no really big numbers, or small numbers rather. And what do we have in the last pair of Super Twin bike? That is Svein-Olof Rolstad and Greger Johansson. And then Svein-Olof is on the 3rd place right now, 6.55. Greger Johansson. He's in the middle there somewhere. 7.10. Yeah, he's in sixth position, yes. And it's interesting to see that Svein-Olof Rolstad has the exhaust upwards behind him to trying to get a little bit more downforce. That's what it's all about. Because one of the cylinder goes out on this, if you have the pipes on either side of the bike, that could be a real problem, because this is nitromethane, and that means it pushes a lot from the exhaust. Oh no, there's one more Super Twin bike after this pair. Rolstad, what can you do? Can you improve 655? Greger, can you improve 610?
Johansson. Was on a good run there, but Yeah. had to shut off when it was drifting slightly towards the center line there. Stops the clock at 7:25, has a 7:10 in earlier today. I think that was earlier today. Gregers, I think that was the first run this morning. So far, no improvement at all in Super Twin Bike this round of qualifying. The only one that can change that now, that is Olaf Menzi. Yes, Coming up in the left lane now. He is currently 11. Yeah, he's out of the ladder until. He actually and he will if he don't take the chance to bring himself into it. And he had to run better then than 7.78. 778. That is a huge improvement. His best time so far, that is 10.08. Olaf Menzi, here we go. A short, hard burnout. But it's It's better, actually smoking from the tire when he's rolling forward there. better burnout now and Than later on, yeah, than that's before. true. Yeah. He definitely improved from earlier runs to a 787. Not enough to get into the field, but a huge improvement for Olaf Menzi there. Yeah. His ninth, his first alternate so far. So far. Do we have another session today? I'm not sure. I'm not sure. No. Huge improvement there. But it takes the chance to try to do a better thing than before, but maybe if there's another round, Yep. it doesn't make the same. It looks better all the way, Definitely better. burnout, Everything the looks launch, really good this time. And I mean, it was rather close, wasn't it, to get into 8th position there? I think it was a 10th. A 10th, okay, yeah. Okay. Here we go. Yeah, we're going into Top Fuel Bike that at this event is mostly what we call funny bikes. And right now, in the leader of the pack, it's Luke Farrugia, and he stands on the right side, in the right lane, and he had run a 6.66, but he lost fire before the burnout. Kari Rautanen in the left stands and wait for him, so he had to do now. Okay. Problem for number 1 qualifier, Luke Farrugia. So let's see what Kari Rautanen can do. And he is the second qualifier. 6.72. Mm-hmm. Bending over to the left and runs 6.72 again, but slightly different numbers at the end there. But still number 2, Kari Rautanen, but now with the 6.72.25. So a slight improvement there, and a very disappointed Luke Farrugia
rolls to the side when we say welcome out here to Thomas Petersson in the left lane, who is number 3 in the qualification list, and Peter Andersson, that is the 4th in the qualification list in the right lane. Thomas Pettersson made a really good run in the That was qualification. today, wasn't it? This morning, yeah. Exactly, the round before this one. Still so much smoke, so I've trouble seeing the Christmas tree actually from Thomas Pettersson's burnout there. Some problems. Peter Andersson goes quite hard into the left, into the center line, but I think he didn't cross it in anyhow. So 7.45 Peter Andersson on the right side. And no improvement on the left side either from Thomas Pettersson. The 704 now had a 682 since earlier during the qualifying. Yeah. So that means we leave in top fuel bike. That is Exactly the same since situation as we had prior to this round. No Yes. changes in some kind But of... one improvement, but it didn't change the qualification list at all. Okay, we're going into Pro Stock motorcycle. And we have Timo Savolainen in the left lane right now on the second Position, position in yes. qualification. And Charalampos Businis in the right lane is 6th at the moment. And that is actually last, because we only have 6 bikes in this category. The European Championship for Pro Stock bikes. Sounds good. Charalampos, I think he has something on the run. Yeah, 7.62. Yeah, definitely an improvement for Charalampos Businis. But where does that take him? One place. He's now number 5. He's not number 5, but that was definitely an improvement. It looks really good, and you can hear those gears gets on exactly. It is Dimitros Pedridis, number 3 qualifier in the left lane. Yes, and Karl-Heinz Weikum from Germany on the right side, and he's on the 4th place, and his best run it gave him a 7.61. Dimitris, the 3rd qualifier, as prior to this run 6:47. Karl-Heinz Weikum patiently waiting there in the right line. Yeah, something happens. Dimitri, I think he had some. He had to restart it, but he made it very fast, and I hope it doesn't matters that Karl-Heinz Weikum have to stand and waiting for it, because if it's going, more and more in heat. Definitely the clutch makes a difference for the clutch. Yeah. We got a 754. He has better
previously, Dimitris Pedridis, and 772. Okay. So no big changes so far in Pro Stock Bike. And here we have the low qualifier, Jörg Lymant in the left lane with a proper 7:26. And he's quite far ahead of the rest of the pack, so to speak. He's got 0.2 of a second up on Timo Savolainen, that is second. And Jérôme Rochemont from France in the right lane. Who is at the moment last of the 6 qualified bikes in Pro Stock Bike. It looks good on the right side. It does. 7.96. No Now- improvement, but it looks really good from behind, you know. 7.82. when Jörg Lymant. we are Yeah. leaving Pro Stock Bike, no changes. No changes at No all. changes there. And I think none of them did an improvement. Improve, no. Times. Then we have A little bit of a checkup. All Yeah. the spotters are out there. we have to Yeah, see if there's some kind of pollution or oil down or something like that. All the spotters doing a good job as usual, and it is Summit Racing Equipment Internationals, and it's not only the participant in the race that is very international, because it is participants from 18 different countries. But the same goes for all the track crew. It's really, really international. Putting together all the best on every position. Okay, super street bike, Yeah. Clemens Valleit. Giannis In left Pascalis. lane. And on the right side, Giannis Pascalis. Pascalis is close to the center line and goes And it's 7:23 for Clemens Valleit. exactly. Improves, but I mean, we're not quite used to see him in 14th position. No, but in the But right there he lane, is, he yep. goes from 18th up to the 14th place or 13th place. Okay, so he's into the ladder. into He the was ladder. outside and into the ladder. Yeah. Excellent. Ville Skinnars in the left lane, now on the bump. On 16th position. Position. And Matthias Bolin. That actually was this early this morning when he ran that really, really good 7:03 and impressed me. Because I'm not used to see Matthias Bolin in this category at all. He's driving it for a while, but Okay, yeah. yeah, he have done other things for a couple of seasons. Maybe it looks very straight, looks very good. Yes. But
no improvement. No improvement time, there. 7.15. Yep, no improvement for Wille Skinnars either. Maybe Erik Gruber or Agelos Semersidis can make it. Both of those guys are outside the 16 bike ladder. Erik Gruber in the left lane is in 18th position at the moment. Agelos Semersidis is 17th. And what is the bump there? That is 736. That is Wille Skinnars that we saw just a couple of minutes ago. $783 improvement for Erik Gruber, but does it help him in? No, it doesn't. No improvement for in the right lane either. This is, I mean, so much horsepower, street type of tires, and no wheelie bars. And still we're running 660 if we look at number one there. 660, that is so impressive. Dimitrios Konstantinis did improve. No, he didn't. He had 721 before. No improvement from none of them there. So I wonder, do we have a little bit of a different weather outside there now? Shouldn't be any difference for the guys running nitromethane. But for these guys, yeah, maybe. Of Yeah. course it can. But I haven't had any improvements in the bike classes during this round of qualifying. Not any big ones. Simon Giordmaina in the left lane from Malta and Margot Schmidt in the right lane. 9th, 10th. And the list so far. I've said it before, I actually think that this is the biggest category of all the European Championship classes. Yeah, I will agree. And we will see which one. If there anyone who can... I mean, touch Daniel Donat Lenches. He had a really great run, 6.6. Maybe Simon on the left and Margot on the right, if they do everything right. No improvement. No, they're actually 0.3 of a second I think away from what they did earlier. And that's a lot. I mean, 0.3 when we're talking about a professional category like this is. That is a lot.
And I don't think that's because of the weather. No. Eleni Reveltsi in the left lane, 6.99 prior to this one. 6.93 this time, improving. Also, an improvement in the right lane. Christos Agapidis going down to 6.99. 99, okay, so here we go. Here comes the improvements. Jake Mikael in the left lane is currently third with a 6.80. Rudi Sorsi in the right lane, currently 11th in Super Street Bike. Yeah, and he had run 7:08. That's the best. Oh yes, Jake. A little bit of smoke up there. Stops the clock at 6:86. That's pretty close to 6:80 from previous runs. And what about... Oh! Rudi Sorsi improves to 7:02. No big changes on the list, but still. And I think once again we have to do a check. All the spotters are out. Yeah, check on the looking, track. checking. So at this very moment, I think we have 2 pairs left, isn't it? Could be 3 if I look behind the pillar here. No, I think it's 2 pairs. Donat Lenches, still number 1 in Super Street Bike, but a fantastic 660. Martsaklis Ioannis is second with a 6.74. Jake Mikael, that we saw just a couple of pairs ago, is third with a 680. Then it's quite a big step to Lampropoulos Ioannis with a 690. Okay, the spotter is over the wall and we got the sign start up again. Yeah, Yannis Moutsaklis and Carl Thomas. Carl Thomas to the right, and right now on the 9th place with 7:04. We have seen some Improvement. Yeah, some Oh, of them yeah, have made- definitely. Exactly, yeah. Yes.
I like the burnouts with the Super Street Bike when you do those really big swings, you So, know. yeah. So it's all To of the get the tire, heat and all over of the place, tire, you know, yes. all the tire. Since, as we said before, this is not slicks type of tires. No, That is street type of tires. yeah, kind of. Street kind Yeah. of tires. Yeah. But the shape of it is still more like a street tire, so that's why they do that. Little bit of different burnouts. Let's see. No improvement from in the left lane. What about the right lane? No. 7-0. Eight. Rather close though. Yeah. 7:08 to 7:04 prior to this. And here he comes. Yeah, Here he comes in the left lane. see. Daniel Donat Lenches. maybe he Low can qualifiers, 660. repeat, or maybe made up. Maybe improve. Exactly. And Lampropoulos in the right lane, he's been down in the 6 second, but 690 on him. It's a different between those 3/10 of a second. None of them, Anywhere near. no. Anywhere near They're what they had far, done far away, earlier. No. But we did have a couple of improvements in the. We think they're cruising. They're going in 8 seconds, 290 kilometers per hour, and it looks like they're cruising down. That it's definitely awesome. makes It's some awesome. perspective on it. 0 to 290 in 8.00 seconds, and we think, no, that was cruising. That Yeah. was cruising. I mean, just think about it. 0 to 290 In 8 seconds. in 8 seconds, and that was a disappointing run, to be honest. Oh, yeah. Absolutely. Yeah. Okay, we're gonna make the track ready. Okay, To we're handle going into cars. Pro modified. And trying to remember what happened in Pro Modified. We Can you find that? I think so. We will search. We got a little computer and we find Pro modified car. Yep. Jere Rantaniemi. Yes. He's number 1 with 5.79. 79. Yeah. And he made that run, and he made it together with Andres Arnover. And that run was one of the fastest side-by-side runs. Not the fastest, but one of the fastest one. Yeah. And I think And it we was didn't miss pretty it. close. Yeah, It was we didn't pretty miss close. it. But, you know, Pro Modified this weekend, we have seen everything. Everything you can think of. Yeah, that's true. High That's and low, definitely true. Yeah. Spins and anything, you know. And a quick shower of track bite over the track, preparing for Pro Modified cars. At the moment, Jere Rantaniemi is there on the top. Michel Thoren is second with a 582. Andres Arnover 586. Stia Rusones 586, and there's just a couple of thousands between them. Mickey Goldqvist is fifth with a 600. Then it's Benny Strand 610, Jens Lönngren 611, David Wächter 618,
Jiri Rantaniemi is definitely on the top of the list so far. And as Micke said, so much has happened during this weekend so far in Pro Modified. We've seen really quick runs. We've seen cars in the walls. We have seen cars doing 360 degrees in the opponent's lane. And oh, it has happened a lot. So let's keep our fingers crossed for a really good qualification round now in Pro Modified. Without any strange incidents. And it's really keeping the speed up on that sprayer. A light shower, that is what he's trying to accomplish. And
So here we go. Yep. It is now the fourth round, It's the fourth isn't round. it? It's the fourth round Yeah. of qualifying for Promodified. And in the first pair, coming out here, that is Marcus Perman. And Mark Hartefelt. Yeah, and I'm glad to see that Marcus Perman is back because he have some serious troubles with the oil pressure. It was the oil pressure, Exactly. yes. So they have. And they found it all. I think so. Yeah, well, he wouldn't run without I oil don't think pressure he now. will take a chance, and don't feel secure that the engine is okay with it. I also would like to say, we do have a 16-car field. Exactly. Those two, Marcus Perman and Mark Hartefelt, we're not used to see them outside the field, which they are currently. Marcus Perman 19th and Mark Hartefelt 20th. Yeah. Mark Hartefeld, he's able to drive down into 5 seconds something. Oh yeah. So let's see what the bump spot is, because that is going to be the important number in this pair. And the bump spot is 7:48 right now, Yeah. as we can see on the scoreboard. And the man on the line on the bump spot right now is Olof Andersson, 360 man. the Tornado. He was one of that. And a 6:27 for Marcus Perman takes him into the ladder. That is into ninth position. And still trouble for Mark Hartefelt. Yeah. He was definitely all over the track this time. But he tried. He tried. He really tried. He really tried, yes. But As we said before, to pedal Yeah. Promodified, we don't see that very often because not in is the run not perfect, you just let it go, yeah, let but, off. but he was outside of the ladder now. He wasn't. Exact. He He wasn't really- even close. So he tried. He knows that he had one chance to do it, to make it. But I think it's he's not inside of it anyhow. But Marcus Perman is, and he made a quite good run, 6.27. Next pair coming up, that is Jan Brännvall and Yeah. Bruno Bader. None of these guys. Are inside either. No. Jan Brännvall, a little bit of up and down when we're talking about his performance. Yeah. But Bruno Bader, outside. Bruno Bader from Switzerland. We used to see him somewhere inside the 16-car field, but he is not at the moment. And the bump now, 7:31, Mats Eriksson. Precis, exactly. Olof Andersson right outside. Bruno Bader outside. Jan Brännvall outside. And there's a problem in the left lane. For Janne Brännvall. Yeah. Yep. Maybe it's just a reverse or something. Anything can happen. Had happened, I don't know. But we had to bring him back into the starting line rather quick because Bruno Bader Well, it's still reversing. So still yeah, reversing. Yeah. but we won't make any delays for him. Oh, they're pushing Jan Brännvall all the way back.
Yeah. is not going to run this time. But keep an eye on Bruno Bader. Can he go quicker than 7:31? And by that, sending Mats Eriksson out of the 16-car field. No. $7:41 for Bruno Bader. Still outside. Still outside, Bruno Bader. And does that mean, are you gonna just quickly check if we have another round? Yeah, Bruno Bader not inside of the top 16, and we have to see. Oh, we're clear. We are ready to ride. We have Roger Johansson in the left and Olof Andersson. Olof Andersson is one of the guys who is not inside of the 16, so he had it by himself. He can make it by himself, maybe. Okay, I got that quite clear now. Okay. This is the last round of qualifying, and it's stipulated in the rules for qualifying rounds. But it might be that we have a little bit of a test and tune late today. Okay. But it might be. But that will definitely not count as a qualification run. So this is the last chance to get into the ladder, and what do we have here? Roger Johansson is 15th. Olof Andersson is 18th, and he is outside. He's outside. And Roger Johansson now 6:25. That is to 9th position. And for Olof Andersson, sadly, doesn't improve at all. No, he didn't make it, and 7.80. He tried. Yeah, he definitely Yeah, tried, he yes, tried. yes. But nope, not this time. And I think that Mats Eriksson had a sigh of relief there because he is the one at the 16th spot right now. Mats Eriksson, that comes in the right lane here. And in the left lane, who's... Oh, that's Peter Kunz, yes, of course. And what do we have for Peter Kunz so far? A 690. Is one of, is it 3 cars that runs nitrous on this event? Yeah, I think yes, so. yes. I think so. It's 3 of them. I have to But- count. Benny Strand is one of them. Yes. Roger Johansson Yes. and Peter Kunz. Oh, Peter Kunz. Yep.
And yes, MCN Auto Parts has actually got in and sponsored Promodified with Yeah. 3,000 Swedish kronor for number 1, and the second 2,000 kronor. MCN Auto Parts. Number 15 and number 16 so far. I don't think we have anyone outside behind them. Peter Kunz this time 8:04. Has a 690s and previous runs today. And here comes Mark Hartefelt in front of the grandstand A. Give them a good applaud. Sorry that you didn't make it into the field, sir. Mats Eriksson on the bump spot, but I think there's no one behind him, so he's in there. He's in there, inside yeah. of it, yeah. But right now he have in an elimination he had the number 1 qualifier, Yeah. Jere Rantaniemi. That's Not easy, not but easy it's not at all. impossible. No, true. And you actually, if you remember, we actually seen cars coming in as alternates, standing here waiting Yeah, in case. and winning around. So yes, nothing is impossible in drag racing. Oh, again. The two old mates side by side. Fredde Fagerström and Åke Persson. Maybe Mr. Fagerström have done the lesson, because in the last round he went before the tree was activated. Yeah. And I think they asked him why he did that. He couldn't explain. Oh, okay. Really. No. Yeah. But I believe they have a lesson with him how they How drag racing works. Exactly, how the starting line procedure is, how to do a correct stage and wait for the, the stage lights, the bulbs. Yes. Well, Okay. that is his normal burnout procedure. This is the normal, if your name is Fredrik Fagerström. And it's interesting, these are at the moment 13 and 14th in the field. The two old mates that have been racing each other from Now we can 8 years old, racing bicycles together. Yeah. That's just my Sort of, guess. yeah. That, yeah, But they've been racing each other for so long. for decades, in case Yeah. both of them started. They started in yeah, it's way back in time. And if I remember it right, wasn't it quite a good run that Fredde made, going before the tree? It was the best run for the whole weekend, but he ain't got a time slip for it. No, of course. But now he's in, and he did it correct. And it looks really, really good. Walking close to the center line, but no worries. 6.11. 11 for Fredrik Fagerström. Really 6:11, yes. Nice. 6:11, and that moves him into 7th position.
and Åke Persson down to 14th. 6.57, Åke Persson in the right lane. Yeah, and he was close to the center line. But Yes. I know how these guys were, you know. how the head works, how the head brain works works right there. now. Yeah. You get your best friend beside you, and they are not best friends on the starting line. Oh no. Far away. And it's gonna be a lot of mouthing later on tonight. Of course. Kim Christiansen in the left lane. And he is going against Patrik Wikström. Mm-hmm. And here comes Patrik Wikström. He sure hasn't forgotten how to burn out. No. Do burnout, that's for sure. That's a nice one. Är det någon ute på banan som kan plocka av den orangea grejen på 100 meter så den inte åker ut mitt under loppet? Tack. Tack så jättemycket. Ligger på låda kanske. Kim is already back here. Here comes Patrik Wikström. Kim, what kind of engine combination does he run? It's quite regular in pre-modified blower and Blower and methanol, yeah, yeah. okay. So it's not a problem with the heating engine, it's the clutch that might yeah, be but they the don't problem. use clutch either. Oh, yes, they're running Bruno drive, I all think of so, them. yeah. You told me, yes. But you can stand and idling for a long time because those engines like food. Oh yeah, A lot yeah. of food. That was a very strange run. But we got 8:07 for Kim Christiansen. He has 6:32 from earlier today. And Patrik Wikström, well, I actually don't really know what happened. Mats Eriksson is in front of the grandstands, giving a good applause. We had to assist Patrik Wikström. Yeah, but it was really quickly done there. No problems at all. Mikael Gullqvist in the left lane. David Wächter in the right. Mikael Gullqvist is still there in 5th position with his 6:00 from, I think that was second round yesterday, wasn't it? Yeah, I think so, yeah. David Wächter, only 6.18. 18, good enough for a 9th position. Yeah, but... We all know what David Wächter can do, yes. Yeah, and he need the points, you know, the qualification points, and he wants them
really bad. And I think he's gonna go for it. The number 1 qualifier is right now Jere Rantaniemi. Oh, and, yes. And he, Oh, he yes. made a really, really good run and 5.79. Nothing is impossible, but it's very hard to get him. But we will see Micke Gullqvist in the left lane or David Vekter to the right. Big tire shakes, David Vekter in the right lane. And Yeah, I saw that. Yeah. And I mean, the car was actually blurry from looking behind him. it looks... I wonder how it feels, you know. It must feel... Yep, tire shake. That is really, really a bad thing to experience. Both for the driver and for the car. Yep. And tire shake is often, not always, but often a sign that you have underestimated the track in the setup for the car. Stian Rusonäs. Since I hadn't seen the results from Gardermoen, he really did something I wasn't prepared for when he ran that 586 yesterday. And Jens Lönngren is also one of the guys that makes long burnouts. And it was actually a little bit of a fight when we had Freddie and Jens Lönngren side by side yesterday. Stian Rusonäs right now in 4th position, but he has actually, not every run, but he has improved and is now in 4th position with a 586. Jens Lönngren has also made a couple of personal bests. Yeah, right now now. at 6:11. Exactly. Maybe he's looking for a really low 6-second run, or maybe. If Oh, there's- maybe. Yeah. I wish him a 5-second run. Yeah, so do I. Well, both car off and on, and no improvement from either of that pair. And what do we have here then? I do recognize Benny Strand And then we got and Michel Michel Thoren. Thoren. Yes. Michel Thoren, 2nd qualifier. 582. Bennestrand, I think he made a really good run, 6:10. Benny Strand, kind of a newcomer in this class, in the European Championships classes.
but definitely not a newcomer to this type of cars and engines. Michel Thoren, if he runs 0.03 of a second quicker, 79 to 82, it's not much difference. .03 of a second quicker, he's a low qualifier. Until Jere Rantanen comes. Well, Yeah, and Jere Rantanen, he stands he behind stands him. right behind him, yes. Michel Thoren is off the 609, 609. Improved a tiny bit, but still an improvement for Benny Strand. It was a really good run. No, no pedaling or anything. He got full throttle all the way down to the end. 609, 373 kilometers per hour. Benny Strand, 098 in the 60 foot. A really good run, Benny Strand. Nice to see. Michel Thoren, 7.71, and an early shut-off. Okay, next we got Jere Rantanen, the one who is the leader of the pack. He's the number one qualifier. 25.79. Yeah. Really good run. And he's up against Anders Arnover. He's also one of the big dogs, you know, 5.86. Yes. I have to say, I'm actually a little bit excited now because both of those teams out there now are able to figure out the track. I mean, we did have a big change in the track during the middle of the day there with the racing powder. Both teams are capable of finding the right setup to go really, really quick. Yeah, they did it earlier. They did it earlier, yes. Number 1, Jere Rantanen in the left lane. Number 3, Anders Arnover. 586. And between those two guys, there is Michel Mi- Thoren, Michel Thoren, yes. 5.82.
Yeah, why not? Close to the wall in the left lane. Jere Rantanen. Is out with the shoots really early, and I do understand why. Yeah, and what do we have for completely. Anders Arn over 586, Yeah, which is his best run. now he drives 586.02. Now he doesn't make any improvement. He got 3.8 in the end. You know, you got. Yeah. Yeah. You're absolutely right. You're absolutely right there. But he's consistent, 397. And yeah, of course, we saw that Jere Rantanen goes quite close to the wall on the left side, and he's smart enough to shut Better off. safe than sorry. Yeah, Shut exactly. off out with the shoots. Yes. So I think we are ready with the qualification in Pro Modified. Yes, we are. Yes, we are. And still number one, Jere Rantanen, 5.79. And we got the second, Michel Thoren, 5.82. Anders Arnover, 5.86. Rusenes, 5.86. Between those guys, It's 0.2 of a second, 2000. Okay, and number 5, Mika Hjulqvist, Yep. 6.0. Benny Strand, that we see, it's a 6. We can tell them 6.09. So it's pretty close between all of those guys from the first down to the 6. And yeah, it's close. Well, it continues 6'11", Yeah, it 6'11", continues. 6'18", And then we got 6.25. 6'25". Yep. 6.27. It's not going to be easy for any one of those guys tomorrow. And in 16th position, the very last one into the ladder, that is Mats Eriksson. And unfortunately, 7:31. That is a bit off. exactly. And unfortunately, in this last pass that we seen for a couple of minutes ago, once again he had some big worries, big problems. Oh yeah, all over the track, yeah. So, But a little bit of an upset, I have to say. Outside the 16-car field, Bruno Bader, Olof Andersson, Jan Brellvall och Mark Hartefelt. Mark Hartefelt, he's in the list for the championship. For the champ, let's see. think he was on the fourth place Mark before this. Hartefelt, that is in the championship. Here we go. He was fifth in the championship. It's going to hurt his chances. Ja, morgon på den lite högtidliga invigningen som vi brukar göra innan vi släpper på hela FIA och FIM-fältet, så brukar vi ha spela nationalsången. Och det kommer vi göra imorgon också, men då är det faktiskt live. Då är det Robin Arnlund. Okej. Oh, sorry, Robin Winter. Jaha. Ja. Jag gick in där och tittade på vad han hette egentligen, och det ska man inte göra liksom. Nej, artistnamnet Robin Winter. Så du menar att With Christer an age. Abrahamsson är ditt artistnamn? Vad heter du egentligen? Bengt Christer. Ja, okej. Ja. Men det är coolt att spela live och ställa sig så här. Det är ju rätt mycket folk och ställa sig så och göra... countrygitarr Ja, och det är grejer. Det kommer bli det ser vi fram emot, jättefränt. Det kommer bli verkligen. jättefränt. Och det är så att Robin Winter är någonstans ute på plattan, men jag vet inte riktigt var han är. Men Ja, jag tror inte han får hörs sin heller. första bekantskap med dragracing. Okej, och då är det perfekt om man ställer dit när vi ska åka lite nitrobilar. Ja, eller är det verkligen det? Det brukar ju vara Det att man brukar fastnar vara rätt hårt i det hela. Top Metanol har vi snart, som ju nu för tiden är en sammanslagning mellan Top Metanol Dragster och Top Metanol Funny Car. Och jag tar ett modigt beslut och säger att det är Isak Lagg. Jag tänker att, och det var det, för ibland så blandar man ihop lite sådär. De är väldigt lika far och son. Ja, lite grann där, sådär. ja. Men det här är Isak Lagg och han har haft, får vi säga att han har haft jättesvårt att ta sig av startlinjen. Så nu har Så de är det. jobbat stenhårt med kopplingen och gått igenom all data de har möjlighet att läsa av
Så förhoppningsvis, nu håller vi en tumme på att det går vägen för Isak, för han har en hel del att ta igen. Nu kan vi faktiskt gå in och titta lite grann. Vi har ju så här toppmetanol, så klickar vi på den raden. Vad bra Glögg. det gick tycker Ja, jag. direkt. Ja, Det blev ja. rätt direkt. 18 sekunder. Det är inte direkt så att han har, det här blir kul Nej, att säga. det är tufft. Det är lite grann upp till bevis just nu. Men det Men- är 8 inkvalade. Så att Samtidigt, han är där. låt säga att Han är de har där. nått det billigstege, men det är ju inte så här, man toppar ju inte självförtroende gå in i en eliminering mot en kvaletta som Att kört. inte Sandro Belli Exakt, som som har kört 5:41. 5:41. Nej. Men han kan bättra på det nu. Han har det liksom, han kan göra det själv. Han kan påverka det helt själv. Så det gör väl ingenting om man går in och blir kvaletta. Nej, men det vore väl klämmigt. Ja, fiffigt tänkt tänker jag. Och återigen, det är så lätt för oss att säga sådana saker när vi egentligen vet hur oerhört mycket arbete det är att liksom få det här att fungera på rätt sätt hela vägen ner. Fast på något sätt så kan vi skylla från oss. Det är de själv som gjort att vi ställer höga krav på dem för att de är så jädra duktiga. Så är det. Michel Torren på väg tillbaka i returen här utanför läktaren. Och A-fuelen är igång. Isak Lagg, toppmetanol. A-fueler, we're talking about nitromethane, no blower. Sounded good. And I hope that will help him to make a really good run and at least give him a 5-second round. He's ready. Pre-stage. And they were going to high side and just light up the tires immediately from the starting line. And you can actually see the disappointment in the crew members there. Yeah, but he do the pedaling right, because you can do that kind of thing, but you have to wait until it's empty in the fuel system and then give it a shot. Yeah, because pedaling something that runs on nitromethane, that is, you definitely you need to know exactly how to do it, otherwise it could be big problems. Okay, we're continuing with the A-fuel concept. But this time in a funny car. Hampus Stavlund. And Hampus Stavlund and the team has made it really, really clear that we're working slow, take small steps all the way to really, really learn this thing. And every single time they're out there, they're learning something new. Every single time.
The body comes down, and it's time for a burnout. That has been a little bit of a problem the last 2 runs they made. They don't get enough speed, and wheel speed, for some reason. So much better, so much better. He's shutting it off. Yeah. Shutting it off, okay. Obviously some problems, and he shut off the engine, and then we have to help him back. Yep. Before we have 2 dragsters waiting. One of them, that is Johnny Lagg with an A-fueler. And in the other lane, that is Tina Höst Nedregård. She also run A-fueler. A-fueler is actually slowly taking over top methanol. Ja. Okay, we are ready to go, and we had Johnny Lagg to the left, Tina Höst Nedregård to the right, and I think we have visitors from the States, and I see Johnny Lindberg, if I don't have wrong on my eyes, and his brother Johan. Those guys have been in Swedish and international drag racing for a couple of years, and Johnny Lindberg, he works in a NHRA team, John Force Racing. He's an assistant crew chief now. It's quite cool. Johnny Lagg in the left lane right now on the 6th position with 7.56, and I think he's not that, you know, what do you say, nöjd på engelska. Pleased, thank you. He had a lot more to go with that car. On the right side, Tina Höst Nedregård, 5.53. It's quite interesting when they're moving over to high side. I mean, when they're almost on stage, they switch over to high side and it starts pumping enormous amount of nitromethane into the engine. Yeah. It's very, very obvious for the top fuels. I can hear it. It is. It slows down. It's, you know. Oh yeah, and a totally different tone.
But if you listen, you can definitely hear them at the A-fuelers as well. Oh yeah. Not as obvious at top fuel, but you can still hear it. There we go. In stage. Green light. And Johnny Lagg, 6.71. Wait, He's going up in smoke, but he doesn't care. You can do that. Oh, And Tina early shut off. Okay. No big changes in the qualification list so far. No, not at all. Let's see if Tony Bryntesson and Silvio Strauch can make any changes. Sandra Bellio is still the number one. Timo Habermann on second place. Then we got Tony Bryntesson, 5.45. And Silvio right now on the fourth place with 5.53. And we got the clear sign. It's time to start up. Oh, they know so well. They give Tony Bryntesson a couple of seconds extra because they know he has a lot more to prepare before his run. Up. And here comes Silvio Strauch, waited for something like 20 seconds or something like that. He's got a thumbs up for one of the crew members. Yes, you can go ahead. Yeah. Excellent sportsmanship. Excellent sportsmanship. And a side-by-side burnout. Good looking burnouts then. Tony Bryntesson, 5.45 so far. But it's a tiny bit up to Timo Habermann at the moment. But I guess, oh yes, the Habermanns are coming. Yeah, there's 1, 2, 3 hundredths of a second between Timo Habermann and Tony Bryntesson. With Timo Habermann being the quickest of the two. Yeah. We see them in pre-stage, now in stage, green light, and they're going full throttle all the way. And a 5.33 for Tony Bryntesson this time. Oh. A 5.63, no improvement for Silvio Strauch, but a nice side-by-side run. And that means that Tony Bryntesson is now low qualifier. Yep. Oh, this is going to be so good to see the next pair coming up. Sandro Bellio and Timo Habermann, and they saw the whole thing, you know, that Tony made 5.33 and 437 kilometers per hour. It's I like it when it works out. Oh yeah. 5.33, 437 kilometers an hour. And let's put that quickly into perspective. Tony Bryntesson just a couple of seconds ago accelerated from 0 to, what was it? 437. 437 kilometers an hour.
over 5.3 seconds. Yeah, 5.3 seconds. That is, it's quite quick. it is. It is. Almost like my old Skoda, but only almost. Not quite. Not quite, yeah. So let's see what Sandro Bellio and Timo Habermann can do about him. Do you recognize those two guys right now behind Sandro Bellio? No, I don't Okay, actually. yeah. Not from this distance. No. It's the Lindberg Bros, you know. Oh, the Johnny Lindberg Lindberg brothers. and Johan Lindberg. So Johnny is in Sweden for vacation. So of course he went here to TF Arena and watched some drag racing. Sandro to the left and Timo Habermann. What are they gonna do? Both of them sent down one position since Yeah. Tony Bryntesson did his 5:33. Timo Habermann, open smoke from the starting line, and the tire shakes in the left. For from Sandro Bellio. Okay. Unfortunately, yeah. So That concludes the last qualifying round for Top Methanol, and it's gonna end with Tony Bryntesson as low qualifier 5:33, Sandro Bellio 5:41, Timo Habermann third 5:42, Silvio Strauch is fourth with 5:53. That is the top of it all. Then comes Tina Höst Nedregård, Johnny Lagg, Isak Lagg and Hampus Stavlund. That is the 8-car field for a Top Methanol when we're going in tomorrow for eliminations. exactly, and we are. We have a little quick touch up for the track, and then we yeah. got Prusto car. Oh yeah, oh yeah.
Proto car, Christian Sager, Ford Mustang, and he's on the 8th spot. 9.38. I think he can make better than 9.38. He's got a personal best 6.61, but he hadn't made it yet. So this is the last chance to improve and go and make it quicker than 9.38. It's pretty close as usual in Prusto car. Right now on the first Jimmy Åhlund 6.61, Robin Norén second 6.63, Rickard Nixon Sundblom 6.68, Stefan Enryd 6.74, Malmgren 6.74, and some thousands between them. But now on stage, if you can say so, Christian Sager with his beautiful Ford Mustang. Yeah, why not? Here we go. Here we go. Early shut off. Yeah, 200 and then shut off for some reason. 102 in the 60 foot. And if we look at the 201 meters, 4.71. I don't know why exactly. Something happens. And Christian, he knows that car very well. Yeah. He can feel it if there's something wrong with it. So he just shut off. So, and when we have done some work with the car, with the track, you know, and then we have quick cleanup, quick cleanup. Rickard Nixon Sundblom in the left lane, and Simon Ekengren in the right lane. in his Dodge Dart. Team Samantha. Samantha Racing, exactly. Samantha Racing, that actually was a winner from the a little bit unofficial Swedish Championship down at Mantorp Park a couple of weeks ago That with wasn't another driver. unofficial at all. It was the Oh, Swedish. it was. Oh, yeah, okay. This And totally official. And the winner was this car Yes, yeah. but with another driver. with another driver. Yeah. It was Magnus Petersson, who's in the crew at Christian Sager. And Magnus Petersson hasn't driven a Pro Stock car for A couple of years. couple of years and he- went in there. And he stands beside the wall there, and but Okay. he can hear us. And there's some outside, you know. This car, for 20 years ago, it was owned by Jari Konnola. It was another body on it, but the chassis was not the same exactly, but it was that chassis. And then he won the championships for 20 years ago. So it's the same car. So it's a really good car. It's a good history definitely, then. Definitely. Well, let's see what Rickard Sundblom can do now. He is third at the moment with a 6.68. Yep. And Simon Ekengren is seventh with a 9.35. And they have a lot of problems. They have worked hard with the car, and there's something happened that you can't explain it for some reason. But now they are here, and they're gonna take the chance to improve. I talked about Simon Ekengren in the beautiful Dodge Dart in the right lane. Right now on the 7th spot with 9.35. So at least 2 seconds faster. That is, oh yeah, exactly. That's the goal for this run. I think it looks really good, you know. It does. Yeah, and does. I hope it holds all the way. 6.71.
Great run. And it takes him Nixon, to fourth position. Nixon, a tiny bit slower than previously. 669. A tiny bit, but he's still there. Simon Ekengren and the team made a really good job, and now they were focused. And then we got quite good numbers, 6.71. So that means when we come into the next pair, that is the reigning European champion Robin Norén. That is second qualifier right now, behind Jimmy Åhlund with a 663. And Mikael Malmgren is now down to sixth position with a 674. And this is actually a little bit of an interesting setup because we have the rather new hungry challenger in Pro Stock. Managed really well last year as he is the European champion. And we have the grand old master of the class, Micke Malmgren there. Yeah, he's done this driving a Pro Stock car for a long time. Tony Bryntesson, the number one qualifier. En applåd för Tony Bryntesson när han passerar förbi läktaren. Har tagit sig lite extra tid för att åka förbi läktaren. Och här kommer Timo Haberman också. Yep. Kände inte igen bilen, men det är Timo Haberman. När vi nu går in i stage för Pro Stock fortsatt kvalificeringar. Kval 4, sista rundan. Robin Norén till vänster, Micke Malmgren till höger. Big problems. Micke Malmgren up in smoke on the starting line, and I think Robin Norén drifted quite hard to the left. Yes. So, not much to say about that one, but they're not happy with it. Oh no, definitely not. So in the next pair, there is one that can improve his position, not his position, but his ET. That is Jimmy Åhlund, the number one, 661. And we have Stefan Ehrenryd, that actually can do a little bit of an upset here. Absolutely. And change the qualification list. Stefan Ehrenryd in the right lane. Jimmy Åhlund with 13 European Championships. Low qualifier here. 6.61. 61, yes. Stefan Ehrenryd. If you go 300ths of a second quicker than his previous 674, he could be up touching Simon Ekengren. A tenth quicker and he can really
be up there. No. No problem in the left lane early. Little It bit, shut off almost immediately yeah, there, and yeah. Stefan Andrud in the right lane. He had almost Tried it, yeah. So, when we are leaving Pro Stock Car qualifications, Jimmy Åhlund is the number one. Robin Norén is second. Rickard Sundblom is third. Simon Ekengren is fourth, and Stefan Andrud fifth. That is the top of it all. And very tight if you're looking at 1 and 2, and actually about the same when we're looking between 3 and 4 there. and even Couple of between thousands. the 5 and 6, you know. Even between There's no space between them. No, true. Andrud Malmgren 6.74, 6.74, and then we got on the thousands of a second Seconds. 4 and 8. So there's 4 thousandths of a second between them. Oh, interested pairing tomorrow. Hell, pairing racing. Racing tomorrow. Oh Yeah. yeah. Oh yes. It's time for Top Fuel. We got Colin Millar in the left lane this time, and on the right side of him there is a girl, and she calls Susan Kleen. And is the reigning Champion. European champion. Exactly. And if you can see the top of the wing, there's only one number, and it's number 1 because she's the reigning champion. Yeah. Colin Miller that has done really, really well, stepping over Yeah. from A Pro Street car. a Pro Street car. Yeah, that Anglia or That's I think it was an Anglia. Yeah, stepping up, driving for Rune Fjeld Motorsport. And he's also the quickest one of these two Here, today. yes. 5.39. No one have been doing full, you know. Really, really full passes so far. No. Colin Miller is going to start his engine before Susan, and that's the way it is. This team around Susan is always quicker to make the car ready to run. Yeah, the crew is ready with the cars. The last small adjustable for the idle is ready. We're in the stage, Pre-stage. pre-stage and stage. Stage.
Whoa! What a save from Susanne Kalin. That was an incredible save. What a driving masterpiece Susanne Kalin did there. Oh! Yeah, that really, really scared me, to be honest. You tell me. Boom. Oh, I got chills all over. Oof. What a driver's save Susanne Kalin did there. Usually, you don't see the whole side of a Top Fuel car. No, but no. I did it now. Yes. I can read the text on the side of her car. Oof. Ooh. It was scary. So, at the end of Top Fuel qualifying, we have a little bit of an upset. Colin Miller is the number one qualifier, and the Okay, reigning European champion Susanne Kalin is second. And actually, I was about to shout really good side by side, and then it happened. Oh, yeah. If you We certainly seen it all Yeah. this weekend. And if you watch the numbers, you have the small number, 60.09 for both of them. Oh, yes. Yeah, and up to 100 meters. They 242, 245, 245. side by side. Exactly the same. Yeah. But then in somewhere about 200 meters, something happens on the right side, and then we saw the whole car from the starting line. Scary. It's really scary. That was really, really scary. Yeah. Well, as you said, we thought we'd seen it all. No, we hadn't. Not at Now all. we have seen it all, I think. Och då gör vi oss lite beredda för att åka Top Door Slammer. Och då vet vi att vi reser upp målflaggen på 201 meter där nere. Nu har vi den både på vänster och på höger sida. Och vi får i första par ut Patrick Dubois. Fransk-tysk duell. Ja, precis. Patrick Dubois från Frankrike och Jens Zimmermann. Och det här är ju Vad har vi dem? De ligger tajt i kvalet. De är kval 9 och kval 10. Båda två utanför vill ta sig in i stegen. Och det här är väl den sista chansen, antar jag. Jag skulle gissa att det är så, ja. Och på FIA-sidan och på FIM-sidan så är det stipulerat 4 kvalrunder. Det är vad de får åka. Jag är inte helt säker på hur det gäller för de här. Men då ska vi titta. 8:e kvalplats, det är 4.33 som är bumpspotten. 4.33. Det kan vi också se uppe på scoreboardsen där. Det är bumpspotten. För att ta sig in i 8-bilarstegen måste du åka bättre än 4.33. Och de här bägge herrarna som vi har här har inte gjort det. Nej, och skulle de åka bättre än 4.33 så vet jag att Roger Nilsson står där i tunneln och ser vad de gör. Så att, Ja. det är ju upplagt för drama, som jag brukar säga. Dubba som hade problem under hela gårdagen. Fick ihop delar till slut. Zimmermann har varit lite över hela banan till och från. Kan vi se om man får den att gå straight nu då?
En liten bonus är också att tar de sig in i stegen här nu så har de också kört nya personbästa. Oh, bägge två? Ja. Mm. Dubois. Hårt i vägen. i vägen. Ja, 4.59 för Jens Zimmerman. Men Patrick Dubois in 4.26 så. 4.26, ja, 4.26. Sorry. 4.26 och det innebär ju att han tog sig in nu. Ja, vi har inte fått upp några tider på tavlorna som att man väntar på att Dubois ska gå i mål också. Och det kommer, liksom Det kommer han inte att göra. Nej. Hårt in i muren där. 4.26, jajamensan. Och det innebär alltså att Jens Zimmerman tog sig in där. Och tog sig faktiskt ända upp till en 7:e kvalplats. Ja, just det. Vi väntar på besked. Men vi får om besked att det där Dubois. gick bra. Han gick ganska hårt in men det var en rejäl bredsida in. Det såg ut ett tag som att han skulle träffa den rakt framifrån. Men... Ja, här bakifrån ser vi också att muren har faktiskt flyttat sig i sidled till höger. Så att Oj, en det var en bra smäll och då avvaktar vi besked hur det är med Patrick Dubois ifrån Malissade i Frankrike. Det ser nog ut, bilen ser lite sned också ut så att det kan nog ta lite tid att få bort den från banan, kan vi gissa. Ja, en snabb titt på kvallistan innan vi lägger på lite musik för det kommer att ta en liten stund det där. Per Granqvist är kvaletta på 3.84. Kenneth Lingvall är tvåa på 3.98. Hanno Flink är trea på 4.01. Anders Ed är fyra på 4.08 och 4.08 även Jim Bergström och så skiljer det 3000 delar mellan dem. Men vi avvaktar besked.
Jag var grymt bra. Jag var på toppfilm någon gång när jag var grabb och nu var så här första gången på länge. Hoppas vi kan Ja, jag tänkte på det. Ja. Åh, vilket klang. Ja då. Vi kan skicka till Grymt. De bygger ju sin verksamhet på kommer du att få rugbybilar också? Eller är det förbättra? Den byggas förbättra. Den kommer inte att jag har så många. Roset om 16.
hundar i kö till kamera. Ja, då är det ända ut staket. Ja.
startdags? Är det startdags strax?
Var det Nickelback vi hörde? Jag tror det. Ja, det tror jag också att det var. Och det betyder ju att vi gör oss redo för att åka här. Först och främst kan man ju berätta att allting är bra med Patrick Dubois. Mm. Det var en vådlig tur och en riktig smäll i muren där. Vi fick ju se att vi var framme och korrigerade tillbaka muren med hjullastare. Hjullastaren, ja. Men han är okej. Ja. Han har fått gå tillbaka till sitt team. Han behöver inte ha någon vidare medicinsk hjälp av Nej. något slag. han var ju snabbt ur bilen själv där, det missade vi. Men han åkte med teamet tillbaka också till depån så att han behövde inte ens Okej. Ja, det var väldigt skönt för det var en läskig smäll. Och det är det viktigaste. Men sen hade vi en annan sak som hände och det var att Jens Zimmerman tog sig in i stegen med ett nytt personbästa på 4.26. Jajamensan. Och vad han gjorde då var att han puttade ner Roger Nilsson som vi ser i högerbanan till en 9:e plats. Så han är utanför just nu. Det stämmer. Roger. Och Roger har ett personbästa på 4.33. Jesper Stenberg som är 8 just nu har åkt 4.32,93. 9. Så det innebär att en liten putsning från den kvaltiden han har nu så är han inne. Han har åkt 4.33. Behöver åka 4.32 någonting. Ja. Det som skiljer egentligen är 4.000-delar i kvallistan. Så att, ja. Men som vi Vi ska pratade se om tidigare, Roger är kapabel att göra detta nu då. teamet gjort vad de kan i alla fall. Nu är det upp till Roger. Och hans Ford Thunderbird. 4.32 är tiden som gäller. Bumpar in i stage. Slår av eller... Slår av. Kommer inte att förbättra sina 4.33. Tyvärr inte. Nej. Ja, då därmed än så länge... Utanför. Ja, Ja. och det är väl förmodligen skulle jag gissa den sista kvalrundan för Top Door Slammer nu. Det är det. Han blir ju då som 9 första reserv kan man säga i nuläget. Patrik Dubois är 10. Björn Kristoffersson 11:e plats. Och Patrik Dubois kommer vi nog inte att se något mer efter den smällen skulle jag gissa. Nej, Björn Kristoffersson såg vi ju ha problem i förra kvalrundan när det var en sanering efteråt. Och vi har en annan spaning här men det kan vi ta när vi har kvalat klart tror jag. När vi får fram ett par som består av Jim Bergström i vänsterspåret, kval 5 just nu, och Sami Toivonen, kval 6 just nu. Ja, Jim har ju då åkt 4.08 som bäst. Medan Sami på 6:e platsen har 4.24. Men det var väl så också att Sami har åkt ett antal personbästa har jag för mig du sa. Ja. Och mina papper stämmer och det utgår jag ifrån. Jag noterade att vi hade inte mycket av en burnout på Jim Bergströms sida i vänsterspåret där. Han slog inte loss däcken riktigt ordentligt där. Ja, men det är man fram och mäter temperatur också. Vad sa vi där? Vi har ju... Jim har ju åkt 4.08. Jag är väl han personbästa kan jag tänka. Sami Toivonen som inledde helgen med 4.60 som personbästa nere på 4.20. Och 4.24 då har han verkligen gått framåt. Verkligen gått framåt. Den gode Sami Toivonen. Här får vi tecken. Dags att gå in i stage nu. Nu har ni haft god tid på er att göra de sista handpåläggningarna. Nu ska vi in i stage. Oj, det skakar däck ordentligt för Jim. Men däremot Toivonen ser vi 4. helt okej. Åker den här gången 4.26. Alldeles i närheten av sina 4.24. Men ingen förbättring. 277 km i timmen. Problem för Jim Bergström. Men han behåller ju sin 5:e kvalplats än så länge. Ja, 5:e kvalplats. Det måste ju vara över förväntan om man har gjort sådana enorma förbättringar.
under den här helgen. Så det måste man ju vara nöjd med. Vad har vi kommer upp nu då? Kenneth Lingvall på vänstersidan och Anders Ed. Två välbekanta namn. Kenneth Lingvall är 2 i detta nu. Anders Ed är 4 i detta nu. Kenneth Lingvall med en 3 sekunders körning, en 3.98. Anders Ed snubblande nära med en 4.08. En förbättring med 800-delar, så är han där. Lingvall med sin ganska långa burnout, precis som tidigare. Anders Ed med lite kortare. Men det är viktigt att man följer samma procedur varje gång som man håller på ute. För det är det som verkligen kan ge data i slutändan. Så man inte får för sig att ändra och vingla och vibbla fram och tillbaks. Lingvall alltså just nu kval 2 3.98, Anders Ed kval 4 4.08. Lingvall som även han visat personbästa i helgen. Ed med potential att åka klart kvickare än vad han gjort. Där lämnar över banan till våra förare. Lingvall vänster, Ed höger. Ja, 4.11 den här gången på Kenneth Lingvall. 4.77 för Anders Ed i högerbanan. Såg väl ut som att det bar iväg fint för Ed och ser också 0.95 i 60 fot. 2.91 på 100-ringen, 201 km/h. Så Där tappar han. Ja. Där började det tappa. Ja, okej. Men jag tror var det inte så även i förra rundan för Anders Ed. Att den hade en bra 60 fot. Men tappade en bit ut. Och jämför med Kenneth Lingvall som åker 4.11 har han 1.05 i sin 60 fot. Så att han lämnar linjen bra, Ed alltså. Ja, och sen så tappar han lite längre ut där. I nästa par då har vi alltså Per Granqvist. Kval 1:an. får man säga ohotad? Jag tittar igen då, 84,98, ja. 1400-ringar. Ja, 1400-ringar. Man ska aldrig säga aldrig, men han är före resten av gänget om man så säger. Ja. Han och Flink, kval 3:an har vi i Willys-kupén på den högra sidan. Sista par ut också kan vi se nu i Top Tour Slammer. Jajamensan, det är det. Det betyder att vi saknade Björn Kristoffersson och Jesper Stenberg i den här kvalomgången. Och Jesper Stenberg som egentligen, nu gick det ju bra, men egentligen borde ha varit ute eftersom han är kval 8. Det är med all säkerhet någon form av tekniska bekymmer för dem. Annars hade vi nog sett bägge två ute, tror jag. Det är lite illavarslande, men förhoppningsvis får de ihop det till morgondagens elimineringar. För imorgon ska vi börja tävla på riktigt, inte bara kvala. Utan imorgon är det först över mållinjen, resten får åka hem. Som sagt, tiden att slå för Per Granqvist som redan är kvaletta, 3.84. Hanne Flink tar givetvis gärna över den positionen. Den ligger just nu 3. Såklart. 4.01.
även om man inte tar över den, så är jag övertygad om att Hanno Flink skulle uppskatta en 3. För det är något magiskt. Det är något magiskt med de där sekundgränserna. Han har varit där tidigare och vad vore väl bättre än att avsluta en lördag så här med en ny 3 sekunders körning. Som en smäck. I solskenet på Tierp Arena, Summit Racing Equipment International 2026. Där satt den. Tackar. Vi väntar på Flink. Båda i stage. Får korrigera något. Åker 4.00. En bättring med en 100 för Hanno Flink. Ja, vi ska vara glada över alla bättringar. Och en 100-del bättre på Hanno Flink till 4.00. Men han blir kvar på sin 3:e kvalplats. Ja. Så när vi lämnar Top Door Slammer, Per Granqvist kval 1 3.84. Kenneth Lingvall 2 på 3.98. Hanno Flink 4.00. Anders Ed 4.08. Jimmy Bergström är 5 på 4.08. Även han skiljer 3 tusendelar där, till och med ännu mindre mellan de två. Det är toppen utav Top Door Slammer. Men nästa gång vi ser dem ute, då är det dags för elimineringar. Så är det. Vi plockar ner flaggorna vid 200 meters markeringen. 201. Vi ska åka 400 meter igen, precis som vi gjorde tidigare under dagen. Då vi gick över från Top Door Slammer till just competition. Och det är competition vi ska åka nu. Och jag ser att vi kommer att få fram kval 1 och kval 2 bredvid varandra, va? Ja, vi har uppenbarligen något bekymmer i banslut, någonting som inte är 100 klart för de fick slå av igen. Det var en flagga och en målmarkering som saknades, tror jag. Ja. Uppe nu, och då får vi tummar upp och fingrar i luften. Fingrar i luften låter lite sådär, men nu är det på G i alla fall. Jo då, kval 1 och kval 2 sida vid sida. Vi har Niklas Heikkilä på vänstersidan med den stora maskinsugmotorn. Klassad i A, Altered, index på 737, har åkt 6.52. Och om inte vi var helt fel underrättade där, så var det ett nytt klassrekord Och i kombinationen AA. okej, nytt klassrekord i AA, alltså på 6.52. Med reservation för viss felsägning. Men, Men vi tycker vi kör på det. Niklas Heikkilä. Heikkilä-familjen som har varit otroligt framgångsrika och ofta i final tillsammans med Gideon Liljegren i högerbanan. Klassad i B Nitrous Alter. Det innebär att han åker alltså på lustgas. Ganska stor motormatare i lustgas, har ett index på 764. Jag ska ju förtydliga att klassen är ju alltså A/A, inte dubbel A, för det är en helt annan. Det är en helt annan historia. Ja, A/A. Ja, precis. Jag rör vi till det för mig själv här. Ja. Och som sagt, det här är ju två herrar som gillar att åka fort. Och gjort det med den äran med sina kombinationer. Varit ganska ofta, inte alltid, absolut inte alltid, men ganska ofta i final mot varandra. Gide med sitt 6.94 som bästa tid och Heikkilä, som du kanske nämnde, 6.52. Och Niklas får hålla tungan rätt i mun där. Slår av också med Gide då. Vad stannar Gide klockorna på den här gången då? 6.94. 92. Hans bästa tid är 6.94,91. Då måste man, det får man kalla för en repetering. Det är en repetering så det heter duga. 6.94,92. Har tidigare också 6.94,91. En 10 000-del. Unbelievable. Ja. Det är repetering.
Är det man brukar kalla för bracket car? Ja, lite åt det hållet faktiskt. Ja, imponerande, verkligen. Nu ska vi åka helt andra uppsättningar. Vi har Roger Forsström med Volvo C70 i vänsterspåret. Vi har Per Eriksson med Volvo C70 i högerspåret. Den ena är klassad i D-Turbo Alter. Det är Roger Forsström. Det innebär att med storlek på motorn som man hamnar i klass D, då har man alltså 739 som index. Om man som Per Eriksson är inklassad i den lite större motorn då C, Turbo Alter, då har man 709. De här bägge två är just nu kval 6 och kval 7. Och diffar då, det diffar 900 ungefär i bästa tiden så länge. Men tittar vi på indexet så blir det ju alltså 3 tiondelars differens. Ja. Favör Roger Forsström. Men låt oss se vad de gör den här gången, de två turbomaskinerna. Nej, definitivt ingenting för Roger Forsström. 706 ser vi för Per Eriksson. Per Eriksson 706 har en 678 sedan tidigare. Så ingen förbättring på någon av de bägge två i sista kvalrundan för Comp Eliminator. Och sen, jag var ju lite orolig. Förra gången som vi var ute så såg vi inte Robin Sattler med den lilla dragstern. Man var ju här framme men fick rulla åt sidan. Just det, så var det ja. Just det, så var det ja. Men här är han, Robin Sattler i högerspår. Med en Cosworth-maskin i den där lilla dragstern, har tävlat mycket framgångsrikt genom åren. Ja, går upp i par med Max Hoffbrandt. Och här kan vi då se Max Hoffbrandt är klassad i B Nitrous Alter. B för hur stor motorn är kontra vikten på bilen. N för Nitrous. Och det innebär att hans teoretiska tid är 7.64. Det är index på den bilen. Och den här lilla dragstern då med Cosworth-maskinen har ett index på 9.43, vilket vi också kan se nere på scoreboardsen där nere. Vi såg Och när vi börjar sen tävla med det här så är skillnaden mellan indexen är handikappet som kommer att vara mellan dem. Precis. Så då gäller det liksom att åka ordentligt under index och få det här att funka rätt. Max Hoffbrandt kval 5 just nu. Robin Sattler faktiskt bara kval 9. Hoffbrandt som sagt är vänsterbanan 7.09 som bästa tid. Och ju samma kombination som Gideon Liljegren som åkte 6.94. Ja just det. Det är B Nitrous Alter bägge två ja. Men där Gideon Liljegren har åkt mer under index. Precis. Sattler står tommåligt och väntar på Hoffbrandt som hjälper fram där. Bägge två i pre-stage, here we go. Det där ser jättefint ut för Gideon Liljegren i vänsterbanan. Nej, Max Hoffbrandt, men ja, det är ingen fara. Jösses. Här stannar klockan på 7.17, inte någon förbättring nej, där. Och 9.54, även för Robin Sattler blev det ett litet tapp mot vad han har gjort tidigare alltså. Det såg väldigt odramatiskt ut i alla fall för Max Hoffbrandt i Ja, vänsterbanan. och det vet man, ser det odramatiskt ut då kan det gå väldigt fort det var det, alltså. men det var så odramatiskt jag sa fel namn till och med. Det får du be om ursäkt för. Har aldrig hänt mig. Nej. Jo, det har det. Ingen kan se hur röd man är i ansiktet. Då har vi Fabien Dubois. Ja, Bror till den tidigare Dubois som vi hade i
Top Door Slammer som satt så otäckt i muren för en stund sedan. Men nu är det Fabien Dubois som då, om inte jag misstar mig, åker en slingshot dragster. Vad gör han inte det? En frontmotor dragster. Nej, nu blandar jag ihop dem alla bröderna Dubois. Nej, här har vi en vanlig dragster. Kval 8 just nu. A dragster. Största tillåtna motorvolym till den vikten. A dragster. 748. Och sen har vi Jesi Shelevski ifrån Litauen. C Turbo Alter index på 709. Åkt 781. Och har alltså inte åkt under index och det måste man nästan göra för att vara med och fightas riktigt ordentligt. Men är kval 13. Från Vilnius i Litauen alltså. Det ser betydligt rakare ut. Det ser klockrent ut, men ja, 7.22. Hade en 7.19 sen tidigare för Fabien Dubois. Men en bättring för Smelewski i högerbanan, 7.70. Så 7.70, ja, på väg åt rätt håll, på väg åt rätt håll. Men fortfarande en bra bit kvar till att hamna på index. Och vi har ju sett i kvallistan att man måste åka under index med åtminstone 5/10 någonstans där för att vara med och slå sig riktiga toppen. Smelewski som har en sluthastighet på över 300 km i timmen åker 7.70. En 23-60 fot. Ja. Då har vi en liten flukt nu ser du på Raine Kitonen. Han som åker den i dragracing-sammanhang, mycket ovanliga bilen, en Ford Torino. Kellokoski. Nu säger man väl så här att när vi ber oss in i och vi talar om Competition Eliminator, då är det inte speciellt mycket original kvar någonstans utan det är röromschassin och bara en lös kaross ovanpå. Men kval-10 just nu har i A Turbo Alter ett index på 667, har åkt 708. Inte han heller under index. Innebär alltså att han behöver ta i, men han är kval 10. Ja, och visst är det så att det är all in i de här klasserna så att alla är med i stegen imorgon. Jag vet inte om det är all in, men det blir 16 bilar steg. Det blir det absolut. 708 sen tidigare, stannar klockorna på 703 den här gången. En förbättring på Raine Kitonen. 328 km i timmen. Men tog det honom någon vart i kvallistan? Nej, det gjorde det inte. Han blev kvar på en 10:e kvalplats. Men förbättra, det är alltid gött att avsluta dagen med att man förbättrar. Då så har vi kört klart i competition. Men vi fick inte se alla ekipage här som varit 15 inkvalade. Bland annat saknar vi väl Jeppe Bergdahl. Vi saknar Matti Rajamäki, Christer Adén, Mikael Westberg, Mikael Oranta och Lars Georg vet vi om att han är borta ur bilden. Och då ska vi åka på 2 hjul. Då åker vi Junior Dragbike. Vi kollar på framtiden som sagt, Junior Dragbike och kvalar vi mot reaktionstid. Alltså den tiden det tar från att det är grönt på granen tills dess att motorcykeln sätter igång tidtagningen. Det vill säga att den rullar framåt. Det är reaktionstiden. Indy Lyrén, kval 4 just nu. Frida Etting. Kval 3. Kval 1, Martin Pettersson än så länge med 0,0065 i reaktion. Det där slår alltså om man blir kval 1 inför morgondagen. Men vi ska låta oss titta på de här då. Rödlykta på bägge två, och talar vi om andra klassen spelar ju rödlyktan inte dugg roll eftersom vi får tiden som den ska ändå. Det är bilen, motorcykeln som startar tidtagningen. Rödlykta med minsta möjliga marginal för Indy Lyrén i vänsterbanan 0,0043. Men trots allt på fel sida. Men jag tar en liten snabb flukt här på reaktionstiderna. Det är ju så att det är till 4:e kvalplats så måste du åka reaktionstid på 0,0 någonting. Och
det är ett... Vi är nere på 100-delar där alltså. Har ju bland annat Elmo Mathisen i högerbanan gjort som har åkt 0,01. Och June Os som vi har i vänsterspåret. Det är inte riktigt där än. Inte riktigt där än. 0,18. En bättring för Juni i vänsterbanan. 600-ringar. Från Men 0,18. plockar inte upp henne liksom i kvallistan någonting. Nej. Men något bra att ta med sig efter dagen. Absolut. Och då kliver vi över alltså och åker Super Gasbike. Och här har vi då ett fast breakout på 9,50. Super Gasbike. Och hur ser det ut här då? Vi tittar på, vi har Jone Kiala i kvaläta på 9,52. Tor-Öivar Enger Östgård 9,54. Och sen är det 9,55 på Glenn Slaptum. Det är 9,55 på June Holm. 9,63 tight så det heter duga. När vi jagar 9,50-tiden. Ja, ska man inte säga att man är missnöjd, men vi brukar vara bortskämda med att de är skickliga på att åka på breakout. Och vi har inte sett någon 9,50 än, men det finns definitivt kunskap och potential att göra det. Kanske kommer den här. Kanske kommer den här. Och Juha Irelehti går långt ut till vänster i vänsterbanan. Jone Holm håller sig in the groove så att säga. Det syns på tiden också. 10,03 i vänsterbana. Och 9,85 men han har 9,55 sedan tidigare. Sunniva Andersson, var det inte hon du som fyllde år idag? Va? Idag är 26 tror jag. Kanske Ja, var, okej. till och med. Grattis Sunniva. I vänsterspåret där. Kvalsjua just nu på 9,69. Glenn Slattum 3 på 9,55. Ska vi få se ytterligare en 9,50 körning då från Glenn Slattum den här gången? Igen. Ja, till och med en liten förbättring när vi kommer ner på 100-delarna där. 10,09 för Sunniva i vänsterbanan. Då rullar fram nästa par som är kvalettan och kvaltvåan i vänsterbanan. Jone Kiljala Kvaletta. 9,52 och i högerbanan mannen med det sköna namnet Tor-Øivind Enger Östgård från Råholt i Norge. 2 på 9,54 sen tidigare. Vad gör de här bägge? Ja, vad har vi vänster? Vänsterbanan ser ju riktigt. Oj, en jättebreakout och 9,58 Ja, på högerbanan. När nästa par som kommer in är Björnar Engeset på den vänstra sidan. Kaj Elling-Os i högerbanan. Kval 8 i vänsterbanan, kval 6 just nu. Kaj Elling-Os. Och ingen av de här två har ju varit nere på 9,5 tider än så länge. Det vore bra att avsluta dagen. Plocka fram det nu. Det tycker jag verkligen. När vi har våra juniorer som glider tillbaka framför läktaren. Jajamensan. Junior dragbike-förarna. Ja. Kaj Elling-Os 9,52. Då tar vi upp honom upp till en andra kvalplats. Ja, vad det vi sa, det fanns i dem. Absolut. Då har vi möblerat om lite grann i listan. Jone Kiljala är kvaletta, Kaj Elling-Os nu 2. Möblerar vi om Class Breakout också. Från 9,50 till 8,50. Och vi börjar åka Super Compbike istället. Och här har vi faktiskt sett Theodor Norling åka 9,50. Ja. 8,50 och sen är det 8,51, 8,51, 8,64. Ja. Och vad har vi då på Nils Lagerlöf? 8,40. Stannar klockorna på en breakout där. Problem för Niklas Blom i starten.
Lät väl som cykeln dog. Om man inte har rullat framåt, jo det gjorde han nog, Ja. för han får en tid på 18 sekunder. Ja. Peter Östlund på den vänstra sidan, kval 3. Manu Han var väl kval 2 alldeles nyss, har jag för mig, innan var det Damberg som gick upp där? Jag låter det där vara osagt, men Östlund kval 3 och Manu Alartu i högerspåret. Och vi har en liten flukt innan vi låter dem göra sina burnouter där. Det var någon av våra funktionärer ute som hököga såg någonting där ute. Och så har vi kval 4 i högerbanan, Manu Alartu. Kval 3 Peter Östlund i vänsterspår. 8.64 för Manu i högerbanan. Och Oj, och 8.51 på kval 3 då, Peter Östlund. Så vi har ett hopp där emellan kval 3 och kval 4 på en tiondel. Kan vi månne ändra detta nu? det ser väl kanske lovande ut för Manu i högerbanan. Jajamensan. 8.44. Lite för bra. Det är lite för bra. Det är en breakout under klassens 8.50 breakout. Problem för Peter i vänsterbanan. Tar första avtagsvägen där uppe. Det var problem redan ut från linjen för hans del där. Ja, kval 2 då i vänsterbana. Andreas Damberg, kval 2. I högerbanan har vi kval 10 Filip Lundgren. Och 9.05. Behöver kapa av en sisådär en halv sekund för att vara riktigt uppe i toppen. Och kanske blir det den här gången. Ja. Repeterar ju 9.05 faktiskt. Repetera 9.05, jajamensan, och 8.75. I vänsterspåret där vi har Anders Östby och Theodor Norling kvar ettan i högerspåret. Ja. Den enda utav gänget som har åkt 8.50 någonting. Där får vi tecknet rulla fram. 8.506 har han åkt. Så det finns ju ändå 6000 delar att bättra sig. Det finns ju att ta av, men det är 6000 del sekunder. Anders Östby däremot som sagt 9.13, så där. Där finns att ta av. Då 53 har vi högerbanan. Han ligger där runt 8.50-tiderna hela tiden och 9.02 det är en förbättring på Anders Östby. Men inte rider i toppskiktet så att säga. Här ska jag våga mig på en gissning att Theodor Norling kommer att ha fortsatt kvalettan när vi har kört igenom hela fältet. Det var vågat. 8.50 6. Imponerande körning. Mikael Jensen i högerbanan här, kval 6, 8.66. Och Linus Tröjbom Berggren, kval 13 just nu på 9.42. Det är en bra bit ifrån 8.50 det. Vi har ju tyvärr Jensen i högerbanan, åker innan granen är aktiverad. Japp. Vi kommer inte få någon tid på honom utan vi kan titta på vad Linus Tröjbom Berggren gör istället. Åker en 9.93. Ingen förbättring alls för hans del där. Och
då har vi sista paret ut tror jag i Supercomp. Då kanske din gissning inte var så himla vågad ändå. Vi får Får se se. här. Vi har Mats Damberg som är kvalnia just nu, har åkt en 8,89. Och Jesper Järresten har åkt en 8,65 med kvalfemma på det. Men vi kanske har ett par 8,50 körningar sida vid sida. Det skulle väl smaka fågel så här på sista kvalrundan för Supercomp Bike. Helt omöjligt ser det inte ut. 74 respektive 8,79. Så en bättring för Damberg i vänsterbanan. Blir kval 8 på det. Men när vi lämnar då så har vi Theodor Norling som kvaletta på 8,50 fortsatt i Supercomp Bike. Sen har vi en klass som är ganska ny. Då talar vi om Procomp Bike. Här har vi alltså ett fast breakout på 7,50. Det här är jäkligt fort att åka med breakout på, alltså jäkligt fort. Och hur har vi det då? Alltså vi säger Peter Rundström. 7,50 Peter Rundström, 7,51. Ja, det är han som kommer här i vänsterbanan också. Går upp mot Felix Sjödin i höger. Just så. Bergväg fint för Kan Peter Rundström putsa på det här? Nej, det gör han inte, men en 7,62, snygg och prydlig. Felix Sjödin åker 11,78. Det är faktiskt en bättring för hans del. Ja. Håller 29:e plats i kvallistan dock. Här är väl lite Super Street Bike burnouten när de försöker få värme på hela ytan på däcket. Det här är ju inga slicks utan det här är ju mer formen av ett vanligt gatdäck. Marius Wagenius. Wagenius, det är ett namn som klingar i dragracing motorcykel. Men nu är det Marius Wagenius, kvalfemma just nu. Jens Karlsson på högersidan, kvalfyra just nu. Vad kommer här? Ingen bättring på någon utav dem. Och då har vi ett par... Nej... Tror vi har 3 stycken förare kvar. Ja, det kan nog stämma det. Näst sist ut då ser vi i alla fall i högerbanan Peter Svensson. Har åkt 7,67 som bäst och då blir man kval 3. Och Kasper Hansen har åkt 7,98. Kval 6. Men som sagt var 7,50 breakout för klassen. Och ja, men återigen, Procomp Bike, det är riktigt tufft att ha som breakout-klass. Och vill man bli kvaletta som vi har sagt är 7,51 Peter Rundström. Faktiskt imponerande att åka en 7,50 tid så pass bra. Kasper Hansen går långt ut till vänster. Oj, var det lätt konstigt upp över mållinjen, stannar klockorna på 8,63 och Peter Svensson rullade ur stage. Ingen tid på honom där, men han blir kvar på en tredje kvalplats med sin tidigare 7,67. Leon Weikum Sist ut från Ansbach i Tyskland. Kval 2. Sist ut nu i den här klassen. Och förmodligen, men det måste vara sista kvalrundan för Procomp Bike innan det är dags för elimineringar imorgon. Leon Weikum har en 7,66. Kan vi få se en 7,50 tid till i toppen på den här supersnabba breakout-klassen Procomp Bike? Han får jobba lite grann för att få in cykeln och gå rakt. Stannar klockorna på 7,39. Okej. Då finns ju potentialen det finns potentialen, men en breakout alltså under de 7,50. 299 km/h. Jag måste säga att ha en breakout-klass på 7,50. Det är tufft alltså. Det är riktigt tufft.
Så har Peter Rundström kvaletta 751, Leon Bacon kval 2 766, Peter Svensson 767, Jens Karlsson 790, Marius Wagenius 796, Kasper Hansen 798. Det är toppen där utav Pro Comp Bike när vi lämnar den. Och då går vi över och ska börja åka Europamästerskapsklasser. Och då hade jag fel förut när jag sa att det var sista kvalrundan för Super Twin Bike. För det är det inte, för här kommer de igen. Nej då, det var jag som har farit med lite osanning. I FIM, på motorcykelsidan, så finns det inte stipulerat att det ska vara 4 kvalrunder bara. Okej. Så det här är den 5:e kvalrundan, men det är en schysst, helt schysst normal kvalrunda för Super Twin Bike. Greger Johansson, kvalsexan just nu. 7:10 sedan tidigare i vänsterbanan. Och John Rolfstad som har haft bekymmer har inte åkt bättre än 13:45. Vill såklart in i stegen och 7:78 ser vi ner på scoreboarden. Det är den magiska tiden att åka under för att komma med i stegen. Bump-spotten. Och Greger Johansson jobbar. Han jobbar, stannar klockorna på en 9:76, men han är ju inne i stegen på en 6:e kvalplats. Ganska säker. Inte helt fullt ut säker, men... Och John Rolfstad, tyvärr då. 12:96. Ja, Han gör ju en bättre tid, men fortfarande har de lite problem. Vi ser också att han måste jobba med cykeln hela tiden på kant. Alltså då får han ju inte hela... får plocka över vikten hela och så går ju tiden. inte hela däck emot och då funkar det ju inte att ladda på som det ska. Tyvärr. I nästa paret, it is actually European Championship classes, so let's switch over to English. Yeah, we can try. The best we can. Yeah, of course. Erling Opheim in the left side, and this is the 5th qualifying session for Super Twin Bike. This is the last chance to get in the top 8. Top 8. And that's the... Och Erling Opheim spot. is current... Erling Opheim is currently 11th. Yeah. He's outside and on the bump. On the 8th position right now, Chris Van Nimmen. Yeah, and he stands in the right lane. I'm totally certain that he really wants to improve that one. A 778 from earlier this weekend. And what happened? That is Erling Opheim did a back pedal Yeah. and back again and makes 770, and he's now 8th. And Chris Van Nimmen on the right side is outside now. Exactly. He waited a long time before he hit it get again, on yes. Yeah, and that's why you can do it with a nitro engine. But you have to wait till all of the fuel is gone out, from but the inside of the engine. Then you can pull the throttle once again. Okay, so here we go. Roman Sixta in the left lane. 7th position right now. Svein Olor Rolstad, 3rd qualifier in the right lane.
That's an early shot of both of them. No improvement there. Roman Sixta will probably, I don't know if everyone, oh, there are a couple that still can make a difference here. But Roman Sixta right now, 7th position. Svein-Olof Rolstad is 3rd with 6:55. Yeah, so I actually learned something new today. Great. Tell me. It's always really, really good to learn new things. You learn me too. In FIA, it's stipulated that it is only 4 qualifying rounds. Yeah. It's not the same in FIM, on the motorcycle part of it. So that is, I'm sorry if I said wrong, but I actually thought the last time we saw the Super Twin out here was the last and final qualifying run. But here we go. This is a 5th one, and it's totally within the rules. So that make us the privilege to see those bikes Once again, oh, Yeah. definitely. And you know what? Maybe. We have a little bit of a dark window outside, Yeah. which means we can actually see the flames from the Nitro bikes. I don't think they can can see them yet up on the grandstand, but that adds an extra dimension when you can actually Yeah. see the flames from the Nitro engines. Nitro engines on the early evening with Yeah. some Mart kind of darkness. Martin Bühler in the left lane, 5th position right now with a 6:97, and Marcus Christiansen, a number 2 qualifier at the moment in the right lane. Christiansen's best is 6.31. And That's he has to stretch really it good. quite a bit to Yeah. reach Per Bengtsson. That is a low qualifier with 6:15. But I've seen the Christiansen team do remarkable things in the past. This is a great looking run. And It we is got 6.11. 6.11. And I said he definitely got to stretch it, and here he does it. A new low that's so qualifier. nice. That's Marcus Christiansen. He's a new low qualifier with 6:11. I mean, oh yeah, oh yeah. Martin Bühler in the left lane, 6.98. Has 97s on Exactly, he earlier. doesn't done an improvement, but he do. It's quite close to his best numbers earlier. Oh yeah, oh yeah. Repetition, repetition, repetition. Exactly. The 60 formula for winning in drag racing. Marcus Christiansen on 60 foot, 1:02. Okay. 1.02 on a motorcycle, you know. Yeah. Okay, next pair, Anders Jensen Och and the Beast, Per Bengtsson. Sitting on the Beast, and he saw exactly what happened I wonder what the in answer, front of him. I wonder what the answer is gonna be. Yeah. Well, let's see. He will. Let's see. He will try. I promise you, he will try. Oh, definitely. Anders Jensen in the left lane, currently 4th with a 6:81. But Per Bengtsson just saw himself being put down 1 position by Marcus Christiansen. Per Bengtsson has 6:15s and earlier. Marcus Christiansen just ran 6:11. That is 400. Per Bengtsson working hard up there
Runs a close. 6:19 this time. Yeah. Close, but no cigar this time. And a 7:21. No, that's way off for Anders Jensen. No one can blame him for not trying. Definitely not. No, Oh, he 6.19, tried. He tried. 363 kilometers per hour. Per Bengtsson ends at the second place in the qualification in Super Twin Bike. Okay, we're going in the Top Fuel Bike, and in the left lane, Peter Andersson, and on the right side, Thomas Pettersson. Thomas Pettersson. Peter Andersson in the fourth place with 7.3, and yeah, it's not a big problem, but there are some problems inside LA on the engine, because he saw that he can't have the exact pressure from the turbo that he wants. Okay. Yeah, and he have some welding to do later this evening. Okay. Okay. But he will try, and he's got a plan for it. And I think he has got enough power to make another great run. Looks really, really good. Now 7:54 Yeah. and a 6:86 for Thomas Pettersson. Close to what they have run earlier this weekend, but doesn't improve. Thomas Pettersson tries to steer this bike, and with one leg outside of the peg, just to make some weight on the right side to get it, try to make it go straight. But yeah, it's 6.86. And then we got Luke Farrugia and Kari Rautanen. It's the number one qualifier. Luke Farrugia in the left lane, 6.66, and Kari Rautanen with his 6.72. Luke Farrugia couldn't do the latest qualification run for some reason. I don't know. Yeah. I thought you had the gossip. No, No. I don't know why. So he will try it now instead. Once again, some problem in the left lane. And a mechanic actually ran to shut it off. Yeah. Okay. Total focus on Kari Rautanen, the number 2 qualifier then, in the right lane. No. Sounds a little bit weird. Yeah, and left the line a little bit weird as well. 9:29 this time. Yeah, Luke Farrugia has to roll his bike backwards here, but he's still number 1 in Top Fuel Bike. So number 1 when leaving it was, Luke Farrugia. Exactly. And Kari Rautanen still in the second place. No changes in the places, if you can say so. Yeah. No, in the list, no. Okay. Here we go. We go into Pro Stock motorcycle. Yep. And first out, Charalampos Bouzinis in the left lane and Dimitrios Petridis to the right. Both of them from Greece. And number 5 in the left, number 3 in the right.
Okay, Pro Stock bike. It's a totally different kind of Beast. beast. Oh yeah, this is another style, you know. And we talked about launches between different Vehicles, bikes. Yeah, vehicles overall in drag racing. yeah, and this is the one who launch hardest. Quite a few people I've spoken with say that this is the hardest launch off the line, yes. Normally aspirated engines. Yeah. Carburetors. Okay. And I think you can't leave the line smooth with this one. It's No, you just have to give. You have to give all it. what it got, and then Oh, yeah. leave the clutch, and then Okay, hopefully. Dimitris Petridis. Here we go. Third qualifier at the moment. No. 765 has a 47s and earlier. Yeah. Unfortunately, Charalampos Gosini's had to give up. Roll his Yeah, Back he back gave up to the for some pits. reason. Yeah. Jerome Rochemont in the left lane, currently 6th. And Timo Savolainen, number 2 qualifier. We have to start up Jerome's bike again. Yeah. And you can't wait too long for this. They have so small amount of water, so they are heating quite fast. Now he gives up. So let's see what Timo Savolainen can do. 7:45 as its best over the weekend so far. That was really quick through all the gears. Yeah, it looks quite good from the starting line. 115 in the 60 foot. Good, yeah. And then he feels something isn't okay, so he just Go let through all off. the gears, yeah. And I think this is the last one in Pro Stock bike. It is, Karl-Heinz Weikum. Yep. At the moment, 4th. 7.61. And let's see. He actually has to improve quite a lot to take one more position there. He has a 761. At least 1/10 of a second. Yeah. Oof. It's quite close to the wall down. Quite close to the wall. Yeah. 794. I mean, impressive for an early shut-off. So we're going into Super Street Bike. A huge amount of horsepower, no wheelie bars, street type of tire, and probably the biggest category in all of European Championship classes.
Agelos and Mercedes in the left lane. Right now at 17th position. And I That- think we got a bump spot in this class. I think we got a bump spot. I Yeah. think it's going to end up with a 16 bike field. Yeah, and right now It's on the bump, Ville Skinnars. and the time is 7.36. Mm-hmm. And no one of these two guys are in the top 16. And problems on the starting line. For Erik Gruber. Yeah, and we will see Agelos made 6.93. 93. And I think he went to what? That is a huge improvement. Yeah, he will be in 5th position maybe. Or yeah. 93, 5th or 6th position, yes. Yeah, he ends as number 6. It was a great run. That was impressive. Ioannis Paschalis. Currently 14th in the left lane. And the bump spot right now 7.31. Ville Skinnars in the right lane. Is outside. He Just, actually just watched himself being bumped out. Yeah, and you have to made a little improvement, at least 600 of a second Yes. to change places with Mogenslund. The bump spot is currently 7:31 with a 9 at the end there. It looks good, but But no, It's not enough. no cigar, no cigar. not enough for Ville Skinnars, unfortunately. Mogenslund still at the bump spot. At the bump spot, Yeah, yes. and he is in the right lane. He's there in the right lane, and we have Dimitros Kontarinis in the left lane. Okay, something wrong. There's a problem. Oh, yeah. Mogenslund. Mogenslund will not make any improvement. But let's all focus on Dimitrios Kontarinis that has a 7:21 since earlier. No. He's still. He's still on his wheels, yeah. Ooh, that was scary. That was really, really scary. And improves his time to a 7:13. Yeah, that one looks scary. Yeah, real scary. But I mean, improving his time though. 7:13 now in 13th position. So we have to do a little bit of a checkup up there at the end of the track in the left on the left side, and just a quick little cleanup after Mogenslund on the starting line here. Oh, in the bleach box, so to speak. And I think it was water, and of course they're gonna check out so there isn't any other stuff inside the water, in the water, you know.
It's not allowed to have anything else than water in it, but sometimes it has happened. So next pair out. Oh, here we very quick cleanup there, and a very quick checkup after the finish line up there. And here we have Margot Schmidt in the left lane, currently 11th, and Clemens Vallet, currently 15th. Margot, what can she do? Has a 7:07, good enough for an 11th position. Clemens Vallet in the right lane made a huge burnout to make the best Out of the situation. Exactly. He definitely likes to improve his 7:23. Prepare for a really good run, and we're in stage, and here we go. Yep, he made an improvement from Yeah. 31 down to 28. Yep. Well, next pair contains Carl Thomas in the left lane, 10th at the moment, and Simon Jormania. Well, Carl Thomas definitely did try to improve it. He did all he could. Yeah, so did Simon on the right lane, but there was some problems. So in the half now, it's not about 100 meters. Yeah, he yeah. let up and just, you know, you can see how he raises him up and sits and cruising down. Yeah, yeah. So no improvements from that pair, and here we go with the next pair. That is Matthias Bolin in the left lane. Number 9 qualifier with a 7:03, so close to running a 6 there. And Eleni Reveltsi in the right lane. 5th position right now with a 6:93.
Something is going on at the end of the track there. Yeah. And there we are ready. Matthias yes. Bolin in the left lane, as you said, 7:03. That's pretty close to A 6, 6-second round. but it could be so far away as well. Yeah. And Eleni in the right lane is already down on the 6 second. The 6:93. Yep. Matthias Bolin. 6:96, there it was. There it was, the 6 second run. So it's 6:96 for Matthias Bolin. Good enough for 7th position. And we saw that Elena had some problems and let off and just, she feels it's nothing to do. No, And exactly. just get Took the right decision, actually, yeah. Rudi Sorsi, currently 9th. Also very close to 6 second To a pass. 6 second run, we have Exactly. a 7:02 on Yeah. him, yeah. But Jake Mikael is 3rd. The guy in the right lane there with a 6:80. But let's see if Rudy can make it down into the 6 as well as Mr. Bolin did just a couple of minutes ago. No, but it's 6:81, pretty close there for Jake Mikael from what he did earlier, but no improvement. Akapidis Christos in the left lane, currently 8th. With the 6:98, just into the 6s. And Matsaklis Ioannis, or is it Ioannis? I think it's Giannis Partaklis. They have twisted the names. It's exactly in the left lane, Christos Agapidis. So Yeah, you're probably right there. You're probably right there. So let's see what Giannis can make. 6.86. 6.96, an improvement for in the left lane there. Yep, Agapidis. But they don't change any places in the list, I think. No. But still improvement, Yeah.
it's worthwhile for tomorrow, I think. Okay, the number 1 qualifier on the right, in the right lane, Daniel Donat Lenches, and he made a fabulous 6.60. Oh, yeah. 6.605. And in the left lane, Ioannis Lampropoulos. Currently 4th. With a 6.9. A really good 60-foot in the left lane. And can he keep it down all the way? Maybe. No. He couldn't. Daniel Donat Lenches, 6.73, 355 kilometers per hour. Janos Lampropoulos. Thank you. 7.22. So when leaving Super Street, Exactly. let's put it that way. Daniel Donat Lenches, 660. A little bit of a class of his own. Right now, yeah. And second, that is Ioannis Martsaklis. And that is 6.74. Jake Mikael is third with a 680. And then it's a step into Ioannis Lampropoulos. That is 690. It's 1/10 of a second between them there. And number 5, that is Eleni Rivelzi with a 693. That is the top 5 of Super Street Bike. Yep. And what's going on now? I think I know exactly what's going on, but it's a bit strange because I said that it is stipulated only for qualification rounds for the FIA. But this is not the qualification round. Exactly, This is exhibition exactly. round, and some kind, you can call it test runs or whatever. We got the opportunity to see a couple of cars. I think it's pro-modified cars, at least those ones who are standing and will made some extra passes. And in the left lane, I think it's David Vekter, and then we got I don't remember the name right now. No, the Finnish guy. Jens Lundgren. Jens Lundgren, there it was. So very important to clarify now, this is not a qualification run, but a test run. So it won't change anything in the qualification list at all. But an opportunity for us to see those cars, those fabulous cars, one more time. And of course, a possibility for the racers to test and tune one last time. David Vekter in the left lane, and he's in the list, in the qualification list, it's 6.18, but his personal best is 5.76. Jens Lundgren with his Plymouth in the right lane, 6.11. I think that is a new personal best. And 6.11 again. 609 and 611 for Jens Lundgren. But it's a personal best. In the the run before with a 9 on the thousands, now he's got It's a 5. a 5 on the thousands, yeah.
But I want to clarify that this is actually not a qualification run, it's an exhibition run or test and tune run. So we had David Vector that ran a lot quicker than he did in the qualifications now. But he should have done that a little bit earlier. And two other pro-modified cars that has taken the chance to show them off once again. Jan Brännvall. And Peter Kunz. Janne Brännvall is back. Peter Kunz is waiting. Early shot of Peter Kunz. He can feel the cars is going hard. It's drifting really, left, yeah. against the center line. And Brännvall have some I guess that's a technical problem of some kind, Exactly. yes, yeah. right on the behind the starting line. And I can see two more pro-modified cars. Roger Johansson, and I think it's Micke Gullqvist. It's Mickey Goldqvist, yes. What do I see here? I think it's Mats Eriksson. Now Maybe. I see Arnover standing here. Yeah. Mats Eriksson a bit back there, and I do see a Pro Stock car as well. But once again, this is not a qualifying run. This is an exhibition run, a test and tune. An opportunity for us to enjoy those cars, and an opportunity, of course, for the races that chooses to run this one to do a little bit of extra fine tuning. Noah, har du publicerat filmhojarna på Lisbons stigar? Nej, då gör jag det direkt. Jag publicerar dem först på nätet, skriver ut dem, sen jag skriver på dem. Då behåller du dem, skriver jag ut nya kopior.
Hej, har vi Fimpa-lyset här inne nu? Ja, men bara så alla kan jobba. Jag har bara lite svårt att se. Ja, vad bra. Is there a little bit of cleanup of the Jan Brännvall as well? Yeah. Just a quick one, I guess. Yeah, I think they're ready. And I see a thumbs up from the starter. And Oh, yeah, then here we go. It means that Roger Johansson and Micke Gullqvist are ready to rumble. Roger Johansson with his huge mega cubic inch engine and nitrous oxide. And Micke Gullqvist as a driver in this Dodge Daytona. Methanol and blower. And an early shot off from both of them, and Roger Johansson was really drifting into the center line there. And what do we have next? That is Mats Eriksson and Andres Arnover in a late Saturday night exhibition run or test and tune run. Whatever you want to call it, but we're not going to change the qualification list at all. That is settled. And I do understand that Mats Eriksson want to show us once again another race down the line, a last chance to do a little bit of tweaking. Yeah, because right now the best time he got is 7.31. And that is 16th position in exactly, and he's looking, of course, Luke is for 5-second round. Yeah, and tomorrow. Early tomorrow, when we have the first elimination round in Promodified, he will be up against Jere Rantaniemi. And I say that with that voice because he is number one and he has been really, really fast. Yeah, so Jere Rantaniemi. 5.79.
And I think Mats Eriksson, I think we know that he has some issues. He couldn't get those 5-second rounds that we are used to. He's been nowhere near it. No. Andres Arnover has. Andres is waiting in pre-stage, and here comes Mats Eriksson. To be honest, that looked better than he's done before, Mats Eriksson, Absolutely. even though it was way, way off. Yeah, it was early shadow, but it looks a little bit more straight than before. And Arnes Arnover, 5.87 and almost 400 kilometers per hour at 399.7. And when we say it was a little bit straight for Mats Eriksson, we do mean a little bit straighter. Oh, 2 Pro Stock cars. Yep, Mikael Malmgren and Simon Ekengren. Now is definitely time to stage, says the starter out there. I can see you the saw cruise that- ship, yeah, and I see in the right lane the cruise ship. He wasn't satisfied with that one. Now, but you could also see the starter, he pointed with the whole arm very Yeah. clearly. It's time to stage. Early shuttles in both For lanes. both of them. Maybe it's a planned one, but I don't know. And if you see in the 60 foot 101 in the left, Mikael Malmgren. And Simon Ekengren 100. Exactly. And I do see another Pro Stock car. Stefan Anryd. And I think the last car we will see in this... No. We will continue later on. It's more to come.
Oh, okay. Stefan Anrid. As I... And after this little exhibition in the middle of it all, we will start eliminating those classes that are really, really big. Okay. So there will be elimination and taste it. Okay, so that is, first of all, Junior Dragster Yep. coming out. The super classes. Yep. And in the huge super stock field, and I'm looking forward to that. Super stock elimination, but taste it. Half of the field is going to be first round loser on Saturday evening. That's a tough one. That's a tough one. Yep, Stefan Anrid on the left side, in the left lane. And he's the, I think he's the only car. We have, he's not the only car because we have Hampus Stavlund Yes. who gets ready for an exhibition round, but the last Prusto car. Yeah, and why not? And shot up at about 300 meters there. Yeah, but there's a really good 60 foot. Oh, 60 foot, 099. Yeah. Yes, yes. And 4.32 and 201 meter. That's a good one. And let's smell some nitro now. And why not do it together with Hampus Stavlund? Oh, yeah. Top methanol funny car, but With an A-fuel, with an A-fueler combination, engine, yeah, yes. nitromethan injected engine. Running on petrol for the moment. And in a little while we'll hear definitely shift in the sound. No, it wasn't that much shift of the sound when they switched over to nitro there. The burnouts is getting better for this team. Absolutely. Well, doing progress in small steps, exactly as they said they planned everything. Yeah, and they are a little bit faster for when they do the preparation for the startup. Yes. Because if they going into some elimination, Elimination they have to be quicker. quicker than that. Yeah. Yeah.
You are on your own, Hampus. The team has left you. They have done all they can. Here we go. Here we go. Longer and longer each time. Yeah, 109 and the 60 foot, and then we I have actually have no idea how quick that is on a funny car like this. medium. Medium, okay. Yeah. I think they will be down about maybe 0.86, 89, 90 somewhere. Okay. But 200 meters, 4.58. And yeah, I think it's okay. They're making progress, Yeah, slowly. absolutely. And as they explained, Yeah. really from the very beginning, we are going to go slow with Yeah. this. And now everything seems comfortable. Yeah, You know, exactly. The whole package around them, the preparation before startup and the Staging process, the burnout exactly, process, yeah. everything. Yeah. So I think I understand why they are happy with that one. Yeah, so do I. Okay, time for elimination. Drag racing's way of racing. Exactly. Because now it's time to be first over the finish line. And we will have Junior Dragster, we will have the super classes, and we will have the really, really big stock, super stock field. Ja, då ska vi se. Eliminering i Junior Dragster. Och vi har först ut Line Kangas i vänsterbanan mot Melvin Nathanielsson i höger. Och nu pratar vi också Dial In. Nu slänger vi bort de här kvallistorna. Där vi kvalade på... Reaktionstid, och den är borta nu. Exakt, den är ganska ointressant så tillvida. Och vi har 7,99 vänster, vi har 7,96 i höger. Och skillnaden mellan de här dial-inen som förarna själva har valt, eller teamen ska vi säga, är det som blir skillnaden på granen Och i det här fallet, handikappet. då har vi alltså 300 delar i dial-in difference, om man säger så. Ja. Och då kan vi se på granen att 300, det hinner du knappt jag tänkte uppfatta. precis säga det. Det kan Det är- faktiskt bli lite spännande att se. För vi har det lite mörkare här inne, så vi ser det lite klarare. Och frågan om vi kommer att se 300 delar. Jag vet inte om du klarar av att se det. Jo, det borde man kunna göra. Ja, jag tror vi kommer att kunna Normalt ana sett så är det liksom. 4 tiondelar mellan varje gul lampa. Och nu är vi alltså nere på 300 mellan höger och vänster. Och nu är det att vara först över mållinjen, man håller tungan rätt i munnen och inte åka under sitt dial-in. Och sen akta sig för rödlyktan också, den Såklart. elaka saken. Nej, det är knappt så du hinner se. Nej, Och vi har... jag hann inte se Nej, det är bra skillnaden där. reaktionstid både höger och vänster. Och då kör de i ommet och nu får vi se lite varse på ett breakout möjligen. Nej, vi har ingen breakout, men vi har en vinnare i högerbanan. Först över mållinjen, det är Hassan Lahti. Nej, det är nästa par som kommer. Det är Melvin Sorry, Nathanielsson, Melvin 798. Nathanielsson, ja. Kör bra mot Daile, 200 ifrån. Nu har vi Ture Elb och Assar Lahti. Ture Elb i vänster har satt 10,48 medan Assar är nere på 7,95 och det skiljer alltså mellan bilarna. Vi har en modified i höger. Som vi kallar den för, och en Exakt, och sen stock. en stock i vänster, eller en stock B eller vad man ska kalla det för. Det spelar mindre roll. Vi har en skillnad på granen på 2,53 sekunder. Och det ser vi definitivt. Vi har ett grönt ljus i vänster och vi Och har nu, en jag tänkte röd precis lykta i säga att höger. nu gäller det att hålla tungan rätt i mun. Aj. Ja, Ja. det är så jobbigt att se konkurrenten försvinna längre och längre bort. Så Ture Elb är vinnare utav det. Och en rödlykta för Hassan Lahti. Och han kör dessutom under sitt dial, så det där var ju en... Ja,
Det var glasklart Ture Elb. Billy Nilsson är vänster och sen har vi Marie Cheyenne Camilleri i högerbanan och då ska vi se, vi ska vänta lite 5 grann. sekunders skillnad kommer vi att ha Ja, här. men vi kommer att få se. Nej, det var okej. Vi såg att det var lite, vad heter det? Jag vet inte. Nej, jag tänkte säga det, men sen glömde jag bort det. Det var bra. Ja. Ja, det är vad det ska vara. 13-3 vänster, 8-3 höger. Fördel 5 sekunder alltså till Billy Nilsson Elin. Och kvar får Marie stå och se hur motståndarna försvinner längre och längre bort. Bra, sköter sig. Sköter sig absolut. Ingen kanonreaktion dock i högerbanan, så det kan straffa sig på slutet. Och så jaga då. Kommer inte i fatt. Kommer inte i fatt utan det är Billy Nilsson Elin som går vidare. Moa Agelid som ju har varit kval 2 tänkte jag säga sedan dag 1 mer eller mindre. Går upp emot Texas Enroth och då har vi ett dial för Moa 1297, Texas Enroth 791. Nu har vi återigen en sån här rejält skillnad på trädet på 5,06 sekunder. Texas Enroth deep stage här. Undrar om det är medvetet för att få lite bättre reaktionstid. Det är möjligt. Ja, det kan ju vara lite vanskligt också. Det är vanskligt. Han hanterar det bra. Ja, Och vi har liknande reaktionstider Ja, på bägge inga två. Inga rökartider. rökartider, men liknande reaktionstider på bägge två. Kommer Enroth att hinna om? Det gör Upp i han. mål, det gör han. Och lite, vad heter det, differens emot dialet också, 795. Han släpper nog av lite grann där när han känner att han är i kapp. Albin Eklund då, ifrån Umeå med sin junior dragster såklart, och det står han i vänsterbana så 13-11 mot Vilda Ahlgrens Hannerman uppifrån Norrfjärden, och då är man ännu längre upp i landet. 9-13 som valt dial in. En differens på 3,98, alltså nästan 4 sekunder. Fördel vänsterbanan, Albin Eklund. I stage, båda två, så väntar vi ner granen i vänster, inga problem. Och då är det Vildas tur och hon kommer också iväg något bättre reaktionstid i högerbana för Vilda. Och då får vi se vad det resulterar i. Nu gäller det att jaga kapp och förbi och akta sig lite Bara grann. 200 meter Och vi har en vinnare. Vilda Ahlgren är vidare, 9-18, hon kör bra mot sitt dial in, 13-16. Albin Eklund kör ju också nära sitt dial. Jättebra, Men jättebra. inte riktigt först över mållinjen, och det är det som räknas, hur än det är. Nästa par då, Olle Hildingsson i vänsterbanan. Har valt att dial in på 792. Agnes Gustafsson på höger sida. Har valt att dial in på 898. Och bättre reaktionstid för Olle Hildingsson. Ja, betydligt bättre reaktionstid i vänsterbana faktiskt på Ola Hildingsson. Och då ska vi se Och det om bör vara han hela vägen förvaltar om man håller tungan rätt i Ja, då, mun. vi har ett Jajamensan. breakout i högerbanan och då har vi Hildingsson vidare. Han kör rätt bra mot där, 798 600 ifrån, men han sköter sig absolut. Han har favör av reaktionstiden hela vägen. Eniva Sankari i vänster har 8,61 medan Meja Hildingsson har 8,82. 2 tiondelar i skillnad och det är en halv lampa. Jag tror att du hinner Det ser man, ja det ser man. tror Ja, jag det du ser hinner man, se. ja.
Tittar vi på reaktionstiderna, betydligt bättre faktiskt i vänsterbanan på Eniva Sankari. Men hur ser det upp mot mållinjen då? Det är också vinnare där. Eniva Sankari på vänstersidan, vinnare. 8,66 och då kör hon ju bra mot sitt dive. Jättebra. Alltså de är så duktiga, de är så duktiga. Olle Strid på den vänstra sidan, valt Dailin 8.04, Pepina Kangas valt Dailin på 8.35. Det innebär att vi kommer att ha 3 tiondelar mellan de här. Och jag tänkte på det idag, vi pratade tidigare om förare som har gått från Junior Dragster och blivit väldigt duktiga. Vi glömde Susanne Kalin som nu åker Top Fuel och är regerande Europamästare. Kommer också från Junior Dragster. Bra reaktionstid på Olle Strid i vänsterspåret, men räcker det med en bra reaktionstid? Han måste åka nära. Vi har en vinnare och vi hade en breakout dessutom i högerbanan. Så vinnare Olle Strid, Pepina Kangas tyvärr utslagen och har tävlat färdigt för den här helgen. Julian Goodseit i vänsterspår 8.16 som Dailin. Ludvig Eriksson från Katrineholm 13.06 gör en skillnad på 4,9 sekunder. Julian Goodseit som vi har i vänsterspår ligger 2:a i EDR-serien just nu. Så det här är viktiga poäng för honom nu. De är i stage och har 4,9 emellan. Där åker Ludvig. Inget problem med någon rödlykta och då väntar vi på Julian Goodseit som ju får på en bra reaktionstid och ska jaga ikapp Ludvig Eriksson och det är alltså 201 meter som gäller. Jaga! Och Julian Goodseit Han gör det. tar sig förbi. Och tar viktiga poäng i serien här. Ja. Okej, vi får en solokörning här på Harriet Aggelid. I favör av första platsen i kvalet. Så när vi inte har en riktigt full steg, och det har vi ju inte här. Det är all run, så vi kör ju, det är en stor 32 bilars stege faktiskt. Kvalettan, Harriet Aggelid i en solorunda. Ja, hon kan göra det mesta utom att passera mittlinjen. Eller hoppa ur och klappa till domaren. Ja, det hade väl varit kanske lite klantigt, men det har inte hänt. Vi ser att det är en rödlykta. Ja, spelar ingen roll. Icket, utan det handlar om att man åker Och det mot sig var själv. en extremt liten rödlykta dessutom. Ja, och dessutom, Extremt liten hon gör rödlykta. en hel runda, en hel riktigt bra runda ska vi säga. Bra reaktionstid, väldigt bra reaktionstid. Och det var ju inte, alltså det är som du säger, vi är ju väldigt nära att få på en klockren lykta. Och hon gör det bra hela vägen ner, 799, 131 km i timmen. Då ska vi åka lite större bilar. Vi har Mikael Nilsson i vänsterbanan. 890 är satt Dailin. Ja, de här har ju fasta breakout i superklasserna då. Ja, Han är ju en precis. superkomp-bil, då är det 890. Det är ju 3 klasser vi har slagit ihop, superkomp, supergas och superstreet. Det är 890, 990, 1090. Micke Nilsson, kvalettan, som vi ju också ser i den här Pro Street shootouten med samma bil. Eller är det Super Pro Street han ihåg? Eller vad nej, Super Pro ET. Super Pro ET. Tack Micke, tack! Jag tänkte vänta tills du pratar klart.
Stavlund tillbaka. Väldigt nöjda med den rundan och det tycker jag verkligen att de ska ta med sig. Nilsson, vad siktar han på? 8,90 såklart. Han har ju varit där nere och åkt. Han har ju fått in snitsen om man säger så. 10,04. 160 km/h. Det kändes lite layback sådär, lite lagom. Och det har med all rätt. Han behöver inte ta ut sig på något sätt. I en solorunda. Men nästa par är ett par. Här blir det åkning. Erik och Erik. Erik Jansson med Dodge Chargern. Är ju supergasklassad. 9,90 som breakout på den. Även... Samma sak på Erik Hillander ifrån Precis. Åland med sin Camaro. Heads up på granen, de startar samtidigt alltså och först över mål men inte då under breakoutet 9,90. Och vi får vinnarindikeringen på Erik Janssons sida. Han tar med sig det där på grund av en bättre Reaktionstid. Ja. Och sen var det hela vägen. Lina Andersson i vänster och Mats Nordin i höger. Och då har vi en sekund skillnad. För här är det alltså två olika klasser. Det var Supergas i höger och Supercomp i vänster. Så vi kommer att ha en sekunds skillnad på granen mellan de här bägge två. Favör den lilla Cortinan. Som jag erkänner, jag är nog lite englofil måste jag säga. Jag tycker de där är jätteballa. Ja, men fin de där små rackorna. Ja. Ja, Lina Andersson rullar över och får en röd lykta. Och det är Mats Nordin hela vägen. Här ser du, jag var lite ute och cykla förut och det har varit många gånger idag. Men Clement Dubois är det som kör frontmotordragstern. Och det tycker jag är fränt. Frontmotordragster, då gör vi det svårt för oss. Ja, liksom, på han något åker vis. dessutom med ett mekaniskt insprutningssystem för att göra det lite extra klurigt. Han åker detsamma som Leffe Andersson ja, gjorde just det. Ja, Leffe, han har ju skaffat sig en roterande insugning. Och Roger Lindblad i Austin Bantamen. Båda det går är in i 8,90. Bägge två är klassade Supercomp. Vi kommer alltså inte ha någon handikapp på granen. E-stage. Grönt lyse har vi. Bra reaktionstid. Något bättre i högerbanan. Ja. Och det kan ju vara av betydelse samtidigt som vinglar över hela vägen åt alla möjliga håll. Det är inte riktigt klart än. Vi får vinnarindikeringen i slutändan på Clement Dubois. Ja. Där, nu har ni inte med att se, vi har ju faktiskt en notering på vad skillnaden var över mållinjen där. Men Jag tror det skilde en del. Han åkte nog 220 meter eller 420 meter i högerbanan. Mats Karlsson då, masken upp ifrån Umeå med sin roadster möter då Marcus Andersson, Gränges. Och det skiljer väl sådär jag tänkte säga 40 rödlykta i vänster och ett jätteproblem för Marcus Andersson. Marcus Andersson! Ja, någonting går sönder i framvagnen. Tokskaka och sen tar han sig ut mot kanten. Men hinner bromsa ner farten och
Förmodligen får han en liten touch på dörren där. Och det är tyvärr, för den här bilen gjorde de i ordning nu och målade om så den blev superfin. Ja, rödlykta för Mats Karlsson, då är han borta. Ja. Marcus Andersson ser vi också, tyvärr händer det någonting. Han får ta lite assistans av våra kollegor längs med banan. Ja, du såg, högerdäcket började skaka. Började skaka ganska rejält och sen frenetiskt. driftade in och sen kunde han faktiskt inte styra upp han. Han slog av i god tid. Och det är Så också det var så inte här, så hårt i muren, men han var inne i muren ja, där. och det här är också av betydelse att Marcus Andersson har ju gjort x antal rundor i en tävlingsbil. Han har hållit på med det här sedan han var 8 år. Ja. Så han har kört alltså racerbil i 10 år. Jag tror han är 18, bra precis. Nyss tagit körkort. Så det, ja, surt så räven. Men mycket på grund av att han är bra som förare så klarar han bilen definitivt bättre. Hur ser det ut under de backar nu då? Men mycket caster så går det ju, även om du har styrningen väck där helt och hållet så blir det hjulen nej det är framåt och vill rikta upp sig. Just det. Då är du inne på den här teorin. Och om du provar med en skottkärra, om du fäller ner den och så vinklar du skackarna, då blir den ju trögstyrd. Men om du tar upp den så här, Ja, blir det då blir det jättesnabbt. Där är vi inne på caster. Ja. Ibland så finns det en sak som händer på dragracingbilar. Jag har inte sett det på så mycket annat. Men just att du får den här självsvängningen av någon konstig anledning. Och det kan vara massor med olika saker. Ett miniglapp någonstans och så börjar det självsvänga och då åker man bara med. Den står ju i steget att högerlägen avbröt på 2 eller vänsterlägen röd ut. Men ta ner rutan. Jag kommer ihåg, jag bodde ju, hyrde en liten stuga av Anders Lantz när han höll på som mest. Och det första han gjorde på en ny bil det var att sätta på en styrdämpare. Ja. Det var det absolut första han gjorde. Jag tror aldrig jag sett det på en dörrbil på det här sättet. Jag vet att det kan ju såklart förekomma. Det är betydligt vanligare om man säger på en frontmotordragster. Ossi Oikarinen i vänster, Thomas Hägg i höger. Och då fortsätter vi att eliminera i superklasserna. Och Oikarinen är ju supergasbil. Sponsrad, eller klassad som 990. Thomas Hägg är superstreet. 1090, så vi har 1 sekund precis emellan dem. Hägg iväg. Oikarinen är iväg. Båda har bra Båda reaktionstider. jättebra reaktionstider. Absolut. Oj, vilken fight upp en mållinje där kommer det Precis, vara. Oikarinen står upp och kör och frågan är vem som är först på mållinjen. Vi har där uppe. breakout till vänster. Ja, breakout på Oikarinen. Ja, vinnare. Här är Thomas Hägg. Ja, och här skulle vi ju haft Roar Kösen i högerspår, men har inte det. Så Micke Kalin då? Också en gammal legendarisk Ja, han har väl gjort en dragracer. runda i en dragracingbil. Så kan man lugnt inte påstå. förneka. Nu då i en Camaro i superklasserna i Supergas. I en Byron. Bromsar ganska tidigt. Det är 9.27. Ja, det är egentligen... Han tappar rätt mycket hastighet så han bromsar ganska Hårt hårt. där Men uppe, han ja. har bromsljus så vi hinner se att han bromsar till en par gånger där ute. Då ska vi fortsätta. Janne Hyvärinen mot Christer Uhlin. Jag ska erkänna att jag vet inte så mycket om Janne Hyvärinen, men att han har en jäkligt snygg bil, det har jag fått med mig. Fast det är en skeva. Ja, Okej. när det gäller snygga bilar då är jag ganska bred faktiskt. Christer Uhlin med Ford Fairlinen har också en sån som har gjort hur många repor som helst i den bilen i just den här klassen Supergas. Vi har 1 sekund mellan dem till Christer Uhlins fördel.
Ja, Christer Lin, bra reaktionstid. Det enda han kan torska på nu det är väl ett breakout, men han brukar ju ha lite känsla. Inga problem för Christer. 9.97, snygg körning. Jättesnygg, ja. Så Christer Ulin vidare. Där vi har ännu en bil som är borta. Vi skulle ha haft Kevin Danielsson. Han står ju där framme. Han var lite längre fram. Ja, så förlåt mig. Han är stor och ändå släckte vi lysen här inne för att jag skulle se bättre. Där är Kevin Danielsson, jajamensan. Och så har vi Stefan Andersson med Chevellen som brukar lämna så rasande snyggt tycker jag. Ja, det då. där tycker vi om. Lite chassibrytande Chevelle-stuk på den där och det är fränt, det gillar vi. 1 sekund i handikapp, fördel Stefan Andersson. Får åka tidigare. Rödlykt Andersson, då är han väck. Då är han väck. Då var det tyvärr sista gången vi såg den här helgen. Och det är Kevin Danielsson hela vägen upp. 9.55. Jag vet att det får en känsla av att han hinner se den där. Jag tror att han ser den, ja. Stock Superstock. Oh! Den rejält stora klassen Stock Superstock. Och nu är det så här, de som har åkt under index i kvalet får nu sätta sitt dial under, heter det dial in, dial under. Och alla bilar, jag tror det är bland de första gångerna jag har sett det, alla inkvalade bilar var under index. Okej. Så i princip har vi bracket nu. Japp, Jonas I princip. Bengtsson från Falun i Kamaran och vänster 9.84. Amanda Holmqvist Gävle med sin Pontiac har satt 10.57. Gör en diff på 0,7. Fördel Amanda. Jag njuter ju lite av ljudlyft. Ja. Vinnarindikeringen på Jonas Bengtsson i vänsterbanan. Och tittar vi på reaktionstiderna så tänker jag att Jonas Det Bengtsson var ganska klart. Det var ganska klart drar nytta redan av där. den där hela vägen. En betydligt bättre reaktionstid. Apropå bakhjulsåkare, Mattias Färm och Rick McCann. Det var 2 superstockbilar och då brukar de bete sig lite mer annorlunda. Ibland så går de till väders alldeles okristligt mycket. Vad kommer vi ha här då? Vi kommer att ha 0,37 sekunder på granen där. Fördel Rick McCann i högerbanan. 9.43 dial för Mattias Färm och Rick McCann i höger 9.80. Och han håller i ändå. Ja, Men frågan är efter den vilda körningen. Han blir vinnare. Han jag såg inte rödlyktan. Jag såg inte heller rödlyktan Nej. faktiskt. Elak rödlykta för Mattias Färm. Ja, Mattias Färm, han har ju lite bredd på intressena. Dragracing och professionell gitarrist i Millencolin, ett av Sveriges största musikexporter faktiskt. Det är coolt. Sen när han inte åker dragracing, då är han runt om i hela världen och spelar gitarr. Han spelar gitarr lite grann och så. Ja. Det tycker jag är Det är främt. jättefränt. Torbjörn Låsare i Camaro 67an. Valt att ta in på 1078 och Yrjö Vallius som gärna åker bilar från AMC på den sidan. Den här gången en Rambler The Spare. Rödlykta för Torbjörn Lås. Nu har han här och ser en tyvärr för Torbjörn Lås. Och bättre för Yrjö Vallius. Så är det. Rödlykta är elaka och de avgör. Och man avgör väldigt tidigt. Så Yrjö Vallius är vidare och vi får se Ramblern igen. Ja, Tommy Leindal i vänster med sin Duster. Tommy Leindal, också en legendar och vi har sett honom
Klassen innan han gav sig in i det här var nog provstock har jag för mig. Ja. Sen var han borta ett litet tag, sen kom han tillbaks igen. I Åker stock, lite- superstock. Åker provstock lite då och då. Lars Nyberg däremot, i en egen bil. Alltså nu har de ju separerat. Ja, jajamensan. Ja, Och de var ju Lars och- kval 1 och kval 2 Jaha. en bra stund det där teamet. Ja, Och, för Lars Bodén och han har ju delat bil här i jösses tidigare ja, nu har de många år. varsin. Röd lykta för Leindal. Dahl, och då är det Lasse Nyberg. Ja. Lasse Nyberg är vinnare och tyvärr då, Tommy Leindal har kört färdigt för helgen. Jag tror faktiskt att båda tar på sig en röd lykta, Lykta igen, men det är- Leindal är den som... Så rödlykta mäster och Exakt. då är det klart. Juller då, ifrån Frösön, Jämtland, med sin Bel Air 62. Manuellt växlad Ja, och en absolut. liten motor. Ja, visst. F, jag vet inte hur liten den kan vara. Ja, Men... jag tänkte 262 kubik. Ja, det det kanske måste- inte det måste- stämmer nej, riktigt på det måste skeva språk. vara- Jag är nej, osäker, precis. men liten motor är det. Och Bosse Ragnebro i den här Camaron som han ju tycker jag kör väldigt bra de gånger jag har sett honom. 11.93 och 10.93. Så det Det är en sekund. Det Bra, får en sekund bra precis däremellan. nog. Och då är det Julle som har fördel och lämnar linjen tidigare. Båda går iväg utan rödlyktor. Bättre reaktion. Reaktionstid på Bosse Ragnebro, men Absolut. inte så rasande mycket. Nej, Och hur ser det ut uppe vid mållinjen? Vinnarindikeringen kommer på Jörgens sida. vi Jörgen har- Julle Lindgren precis. Vi har ett breakout där Ragnebro går 400. under. Nästa par då, Arto Solopoisto i vänsterbanan. 10-12 har han valt en P.A. Lindström uppifrån Umeå. Har valt 10-25. 0-13 blir det mellan de bägge. Då får de vara på hugget, för då skiljer det inte så mycket. Då skiljer det väldigt På hugget lite, är kan de vi nog. säga. Ja, hugget brukar de väl kunna vara på i alla fall, men vi får vara på hugget. Försöka. 1060. Då har vi 529. I stage. Och En rödlykta i vänster. rödlykta på Arto Solopoisto. Då är det PA hela vägen. Carla Pitot i vänster med röda Camaron. Och då är det Tony Åberg i gröna Camaron i höger, den här cabben. Ja, 69 convertible. vad har vi mellan de här då? Du 1,1 sekunder. Fördel Tony Åberg med cabben. Carla Pitot som var hemma och bytte växellåda i förrgår natt. Jaha. Men de har ju inte jättelångt att åka. Nej, Båda går iväg ganska bra. Bra reaktionstider. stiger på bägge två, Här blir absolut. det hård kubbning på slutet och då kanske vi kan hinna se om det skiljer någonting på 402 meter mellan dem. Ja, knappt. Men vi Och får vinna Tony i Åberg vänster. gör en liten breakout och vinnaren är Carla Pitot. Johan Stam, Björne Bondesson. Det är de som står och är på väg fram mot startlinjen. Bondesson då, kval 2, 10.05 åkte han. Jag vet ju att han gillar ju att åka under 10 sekunder. Så han har ju laddat för nu. 9.99 står det som dial in. Skillnaden kommer att vara 7 tiondelar mellan dem. Fördel Johan Stam med Novan. Jag brukar säga att Björn Bondesson har enormt många reper i den bilen, men nu börjar nog Johan Stam liksom bli klassad som många reper också i den bilen. Så händer det någonting Det är jättekonstigt. konstigt, ja. Vi har en rödlykta på Björn Bondesson. Jag tror han fick upp pulsen lite grann där, Det Bondesson. tror jag med. Men vinnaren är Johan Stam.
Och vi har fail stage, så han måste ha rullat bakåt. Han måste ha försökt, för det var pre-stagen som lös. Inte stagen. Men vinnaren där är alltså Johan Stam. Ari Körke från Borlänge med Camaro 69 vänster, 908. Superstockbil, ja precis, Precis. 908. Kjelle Gisslar med en A-automatic stock. Och det har smugits in ett A till, en AAA, va? Nej, A-automatic skulle jag tro att det är, 2A där bara. Vad har vi mellan de här då? Vi har 07 ungefär. Det går vilt för Ja, det är Gisslar. lugnt. Han håller sig på rätt sida. Ja, det gör han. Stör väl kanske inte Körke speciellt mycket heller. Nej. Ser ingen tendens Men bara till inte Körke gör en breakout Ja, nu det så är gör det han. hans hela vägen. Ja, 904 i vänster mot 908. Det här är en sån här otrolig repa, men det är Kjell Gisslar som går vidare. För Körken gör en breakout. 400 delar snabbare än sitt valda dial-in för Ari Körke. Så där får man väl säga att han kanske hade lite tur och oturen den här Gisslar i högerbanan. Det hade han. Så tar sig, dels så lyckas han reda upp det hela. Reda upp situationen och hålla Ja. sig innanför centerlinjen. Vad heter mittlinjen? Mm. Ja, lite grann av en udda repa det där måste jag säga, men Erik Persson med Sportfuryn på den vänstra sidan och Anders Hållén med den lite modernare Pontiac Firebirden. Vi kommer ha 1,16 sekunder fördel Erik Persson. Är det några funderingar i högerbanan? 10.23 vi ändrade dial-inet. Det uppmärksammades av Snabbt jobbat. bilen i högerbanan och då är det ändrat. Vad har vi mellan? 1.19. Mm. Ja, precis så här, 52,28 ska vi ha om det stämmer över när man sitter. 50 då ska nog ta 91. Ja, båda går iväg bra. Bra reaktionstider. På bägge två, Till lite bättre på Hållén faktiskt, ja. Och där uppe då! Ja, vinnarindikeringen kommer på Anders Hålléns sida. Och det skilde mer än vad vi hade skillnad i reaktionstid, så det var bilarna också. Inte bara reaktionstiden, och en Sportfury till i vänsterspåret. Fredrik Frisberg, va? Mhm. Och sen har vi Stig Ottosson i en Galaxy. Det gör ju inte ont. Nej, nej. Det såg ut att spinna rejält för Stig Ja. Ottosson där. Fast Frisberg har mer problem. Han Men har han på sin har rödlykta. rödlykta lyser rätt i Ja, ansiktet. så kör han bort sig då. Han kör ju riktigt bra hela vägen. Tittar vi på- Förutom rödlyktan. Förutom rödlyktan, ja. Fan, sluta nu, jag såg ju det ju. För fan, sitter här och vill till min pappa, jag har inte det numret, så jag skrivit upp dem. Lars på Lasse Bodén, ja, precis. mot Henry Javala. Jalava. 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 Mm. Jalla. Va? Hörru du, det är 2D stockbilar. Exakt, och Heads Up Racing. Då är det Heads Up Racing. Då tar vi bort det här med dial-inet. Då är det Heads Up.
2 stycken som är D-stock klassade. Åker Då både tar vi bort manuell låda då. dial-innet och bägge, ja exakt. Fördel händer Jalla variationstidsmässigt. Det brukar synas när Lars Bodén växlar den där Ford Fairline, eller Fairline och Fairline. Vad får vi då? Vinnarindikering i högerbanan. Ja. Lars Bodén, Lars först över Bodén. mållinjen. Ja, 2 tiondelar mellan dem upp över mållinjen där uppe. Man ser väldigt tydligt med Lars Bodén när han växlar den där. Ja. Hela bilen rister, hela karn, allting. Det är kul att se. Fagerström då för Näsviken mot Anders Linde från Köping. Och man säger, Camaro mot Pontiac. Ibland så brukar jag titta lite extra på nyhjulsblå Pontiac när han går Den är iväg. snygg. Ja, och sen när han går iväg så gör han det. Så vackert, Ja, så det är vackert. snyggt. Hörru, det är extremt lite skillnad på granen. ja, Vi kommer ha 400-delar. 0,04, ja exakt, 400-delar. I stage och det är knappt så vi hinner reagera på skillnaden. Och vilken förhoppningsvis runda han bjuder på Anders Linde på 800 i restid. Reaktionstid. Då gäller det att vara lite försiktig över mål. Han Nu då? klarar det. Vi får Ja. en breakout på Fagerström. Ja, och vi får det även på Anders Lind. Men då är väl den som kör... Minst breakout. Ja, och då får vi gå in på tusendelar Delarna. för att särskilja. Det skiljer 4000 delar i breakout-tiderna, om du förstår vad jag menar. Ja, jag förstår exakt vad du menar. oj. Ja. Kjell Eriksson där från Njutånger. Det är ju ett sånt här konstigt tillstånd. Det är inte bara en by. Ja, Thomas Paulsson ifrån Vännäs på den högra sidan. Vad kommer vi ha mellan de här då? Vi kommer ha 6 tiondelar. Ja, det hinner vi se. Absolut, Ska vi fördel titta lite på Thomas Kjell Paulsson. Eriksson? Han brukar ju Lämna sådär det där vackert, sådär vackert. riktigt stockmanér. Och vi har en rödlykta från Thomas Paulssons sida. Ja, tyvärr. Och då Samtidigt kan- får vi se. Eriksson med darten gör ju precis det han brukar göra. En bra reaktionstid. Han lämnar dialen på 10.64 och åker 10.67. Vilken koll. Svårslaget. Vilken koll. Svårslaget, precis. Och det visste nog Paulsson om, så därför gör han allt han Jag kan. kan. på Och då linjen. gjorde han lite för mycket. Ja, Sebastian Johansson i en Firebird vänster, en modern variant. Och Leo Jansson i en udda bil i sammanhanget. En Japp. Mercury Comet. Skiljer inte jättemycket. Jo, det gör det. Jag kollar inte på sekunden. Det skiljer drygt 1 sekund emellan på dial-in. Båda kommer iväg. Ja, och hur ser det ut på reaktionstiderna? Leo Bättre på Jansson. Sebastian Johansson. Ja, Jansson Ja. tog, jag kan inte säga att det är sovmorgon. Han tog nog en liten powernap. Se om det räcker. Det borde det inte göra. Nej, utan vinnare är Sebastian Johansson med Pontiac Firebirden. Och då har vi faktiskt dragit igenom det stora 30-bilars fältet i Stock Superstock. Och det är Hälften är borta och då har vi 16 bilar imorgon. Exakt, och då har vi klarat av en ganska lång dag av kvalificering och Rejält lång eliminering. dag, ja. Då får vi tacka för oss. Ja, det tycker jag. Och Ja. den tålmodiga, fantastiska publiken som ju har varit med oss hela dagen. Hela dagen och det var väldigt mycket publik i början. Nu är det lite mindre lättförståeligt så här på men kvällskvisten ändå. när klockan är nästan 9. 8:45. Och då har vi kört färdigt på den här lördagen och imorgon handlar det bara om elimineringar. Då är alla deltagande, alla kval, alla klasser i en kvalificering, nu står det still. I en Vad vi eliminering. försöker säga, kvalet är avslutat helt och hållet. Absolut. Det är bara elimineringar kvar imorgon. Och i slutet av dagen kommer vi att se vem som är vinnare i respektive klass på Summit Racing Equipment Internationals
2026. Och då, med tanke på hur stora fält vi har, då är det jäkligt värdiga vinnare. Absolut. Ja, vi tackar för idag. Vi tackar igen och vi tackar för att ses imorgon. Det gör vi. Gott, hej.